Varmt välkomna till Aktiedagen i Lund. Vi har många spännande bolag att få lyssna och titta på och det ser vi fram emot att få göra tillsammans med dig som tittar och naturligtvis ni som är här också. Vi har också möjlighet att ställa frågor via sms och även i livechatten. Och ni ser det i en liten bild här alldeles under skärmen hur man ställer frågor. Och den kommer också att dyka upp med jämna mellanrum i samband med frågestunderna. Och vi har också en moderator naturligtvis. Vi har till och med 3 stycken. Men vår första moderator idag heter Gunnar Vrede. Varmt välkommen Gunnar. Tack så mycket Lars. Hur känns det? Det känns mycket bra. Härligt. Härligt. Jag älskar att moderera och ställa frågor. Ja, just det. Tycker du att börsen mår lika bra också som du? Nej, tyvärr inte. Nej. Det är ju problematiska tider och det här är ju inga nyheter för någon, men allt vi har med kriget i Ukraina och inflationen och energipriser och allt sånt där. Det är en bekymmersam mix om man säger så. Är det inte så tycker du att det har blivit väldigt mycket negativa saker som på något sätt har kommit fram i ett och samma tillfälle? Jo, det är precis det på engelska säger man ju a perfect storm. Och det är när olika saker sammanträffar samtidigt och skapar en ännu större effekt. Och det är precis det vi ser nu. Ja, med negativ inverkan på börsen såklart. Ja, precis. Men är det inte lite så här också då att frågan är ju när det vänder, för att förr eller senare så kommer det att vända, för det har det alltid gjort historiskt sett hittills och vi får väl förutsätta att det sker också denna gång. Men att förutse när det sker är helt omöjligt. Därför så är det ju inte särskilt lönt att försöka pricka en botten eftersom man i stort sett alltid misslyckas. Även du alltså? Ja. Okej. Ja, bra. Och vad gör man då istället tänker du? Jo, man kan, såvida man inte ligger fast i en massa aktier som är på illrött i depån nu, då skulle jag säga att man ligger kvar bara och inväntar vändningen. Sälj inte nu. Det här är, för nu är vi okej. Nu är det jätteriskabelt att säga att vi är nära botten, men någonstans är vi närmare botten än en topp i alla fall. Ja, precis. Ja. Och för varje procent som det går ner så borde det bli närmare en vändning. Ja, exakt. Ja. Och man kan väl säga så här att för varje dag som börsen går ner desto fler bolag finns det som ser väldigt spännande ut i pris. Eller aktier, ska jag säga. Men jag vet inte om det är som så här att människan är lite konstig ibland kan jag tycka, för att man gillar ju att köpa kläder på rea. Men köpa aktier på rea är lite svårare på något sätt. Ja, det är ju svårare därför att framtiden är osäker. För att när du köper en aktie så köper du en osäker framtid. Till skillnad från din kavaj då, där du faktiskt vet vad du har i handen. Ja, precis. Ja. Så det beror på det alltså? Det är det som är det trixiga med aktier, att du köper någonting som du hoppas på i framtiden. Månadsspara tycker du också är bra? Det är en bra sak. Månadsspara kan man absolut göra hela tiden oavsett hur börsen går. Åtminstone om man månadssparar på lång sikt över 10 år eller sådär. Då kommer ju börsen i stort sett alltid gå upp. Om du inte lyckas med en fenomenal dålig timing. Ja, just det. Ja, men bra. Vi kommer alldeles strax att fortsätta med vår första företagspresentation. Japp, det kommer vi göra. Yes, men innan det så tar vi en liten paus.
morgon och välkomna till Aktiedagen i Lund med Aktiespararna. Den 26 september 2022 har vi idag. Det är väldigt trevligt att kunna välkomna er till denna aktiedag och detta första seminarium och bolagspresentation som kommer att hållas av bolaget Omnicar. Jag vill säga till er som tittar, både här i lokalen i Lund och till er som tittar på webben, att man är välkommen att ställa frågor direkt till den som representerar bolaget. Och det kan man göra via chatten där ni tittar just nu. Jag heter Gunnar Vrede och kommer att vara moderator denna stund. Och nu säger jag välkommen till Klaus T. Hansen, VD för Omnicar. Chairman. And you will have your presentation in English, right? Yes. Yes. The word is yours. Thank you. Good morning, everyone, and I'm pleased to be here today and to give you a little bit insights of Omnicar. Today I will show you how we basically came from knowing nothing about the automotive industry to creating an online mobile car service provider and an online e-car shop. My name is, as the moderator told you, Klaus Hansen, and I'm the founder and chairman of Omnicar. In less than 2 years, we have not only created a successful service business, car service business, but we have also reached the highest customer satisfaction rating in the Danish car service industry. It's actually so that within only this 2 years period, we have around 2,000 customer reviews on the internet, 5-star reviews, and are outperforming all our competitors. So in that sense, it would be fair to say that our customers love our concept. And in my view, that is the most important acknowledgement of that we have created a great business. So what comes next? Now we want to scale it across Scandinavia. We are, as I said, in the automotive industry. Currently, we are operating in Denmark, and the product we have is 15 mobile workshops and an online e-car dealer. Today, our board and management hold around 30% of our shares. A recent investment of $2 million was bought by the management and a group of US investors at a share price at 1.38 kroner. We are listed on the Spotlight stock market, and we will also be listed on the OTC market in US during the fourth quarter of 2022. The reason for that is that we have experienced a lot of interest from the US investor side, and of course we are pleased to broaden our investor network, so we are not only looking into the Scandinavian market but also looking into the US market, and for that it was important for us to allow US investors to purchase shares, and they can do that through our OTC listing. Our market cap today is around $9 million, equaling around 90 million Swedish kroner. And the ticker code, if you want to purchase shares, is Omni. So, as I said, we are in the automotive industry. Basically what we do is we provide everything you need as a car owner in a very convenient and easy way. So what we do is we help you service your cars, we help you sell your car, and we help you buy your car. And how do we do that? Basically what we have done is that we have brought the workshop to you as a car owner. So instead of you bringing your car to the workshop, you can now be behind your computer, have a cup of coffee, and then the workshop will come to your place. And I will show you how. Today, when you are having a need for an auto repair or a car service, you need to call the workshop. Could be Merkonomen or it could be anyone. You need to get an offer or a quote. You need to wait for them to call you back. Then you need to book your appointment. Then you need to travel, bring your car to the workshop. Most likely
during the rush hour in the morning. It will take you between half an hour, maybe 60 minutes. Then you go into the workshop. You have to get a rental car or loan car or wait in the workshop for 2 or 3 hours. Then you may be facing that the workshop will call you during the day to tell you that, also we need to change the brake pads, so we need the car for 1 extra day. Or maybe you are lucky enough that you don't need that, so you can bring your rental car back to the workshop in the afternoon, pick up your car, also in the afternoons, then have to rush through the traffic to your house, and in average you will spend around 180 minutes on that operation. And since we are in 2022, is that really a convenient and smart way to have your car serviced? We don't think so. The trend of the time is that you have everything brought to your house. You order your clothes on the internet. You have your meal kit brought to your house. Everything today is brought to your house. So why don't also have your workshop brought to your house? Let's see if this will, yeah. In fact, this is as easy as it gets. We, with our workshops, can manage up to 90% of all the repair needs you have on your car. We can change brake pads, we can change clutch, we can change almost everything. We can change oil. We are ISO certified, the highest ISO certification possible on environmental protections and work law protection as well. So we can basically do anything you need to have your car either repaired or serviced. So using us, instead of spending 180 minutes, it will in average take you 17 minutes. And this is what I call disruption. And I think being able to disrupt an existing market is something that is important if you need to have a sustainable future. Because things in the world are changing, and we as companies and enterprises have to change at the same speed. Basically, we come from the tech industry. So one of the reasons why we are where we are today is that we have been able to work on a very comprehensive technology platform. We have created automated geoplanning, so we can optimize how the vans are driving around. We have CRM systems. We have real-time quotation generator. So just by entering your license plate, you can get tailored quotations. No other workshops in Europe are able to do that. So just by entering your license plate as a customer, you can get a tailored price on anything you want to have done on your car. No other can do that in Europe. So we have spent a lot of technology and IT to get where we are today. Do we have better mechanics? Are they better than mechanics that you can find on Merkonomen or any other places? No, we don't. But why do we then get so high customer ratings as we do? Because I do not come from the automotive industry. I know nothing about cars, nothing. And the team behind Omnicar know nothing about cars. So why is it we can get a 5-star, 2,000 5-star ratings from happy customers? It's because of the convenience. It's because the experience they feel when they do not need to go to the workshop, spend all the time and the inconvenience, but they can actually have the workshop come to their house, so they can sit in the kitchen, have a glass of water or whatever they want to drink, while the mechanic are repairing and servicing the car just outside their door. So that is one of the reasons why we have been so successful. This is just to give you a little bit insight in our unit economy, because we want to scale this business, and I want to show you how big a business this can be. In
2024, we aim to have 75 vans. Currently, we have 15 vans. In average, our vans work 18 days a month. That equals 90 jobs. Our average job turnover is 3,400 Swedish krona. Monthly turnover per van is 300,009. And net profit after salary for one van is 95,000. But we have much bigger potential, because in fact that we have been doing that at some point, we can work on every day. We can work on Christmas Eve, we can work at 3 o'clock in the morning, we can work anytime. So our potential when we get along the way is much higher than the unit economy that you see today, which is, by the way, much better than you see in a traditional workshop. So we have a huge potential, a monthly turnover of 823,000 if you look at the unit economy and look at the potential we have. So it's a very strong unit economy, which in my view is one of the most important foundations for creating a successful business that can also make money. The good thing about, we heard about the inflation and the crisis and all the catastrophe we are facing right now. The good thing about our business is that people, they need their car to function. They need their car to have it repaired. They may be in a situation where they will not change their car so fast, so they will keep the car for 1 or 2 years extra. What does that mean for us? That means that when they have their car for longer time of period, it will generate more needs for service and repair. So in that sense, this will definitely benefit Omnicar. So as I said in the beginning, we want to be the convenient car partner for life. And that also involves buying a car. So how do we as a business handle that? We launched our electrical car sales in May 2022. We only sell electrical cars, but we bundle that with all our services. And we do that online. We source the cars from partners around Europe, and the car is delivered to the consumer's home address, and they always have 14 days full rights of return. So why is it only electrical cars? Because 35% of all cars are sold today are electrical. At some instances, there's more than 1 year's delivery time. And again, first-time buyers need a lot of guidance when they buy electrical cars. How do we manage charging stations? How long can the car drive? How are we getting the car serviced? Because a lot of the electrical cars don't have traditional workshops infrastructure in the country. So how do we manage all that? If you look at how people purchase cars today, they initially spend around 15 to 20 hours online. Then they go to the dealer. They test drive the cars at the dealer. They look at some kind of trade-in price for their existing cars. They buy add-ons. Then they need to manage the financing. They have to wait for the credit approval. And then they, of course, have to pay for the cars and get the cars. If you look at the traditional journey, this is how you have been buying cars for the last 2 or 3, 200, maybe 150 years, as long as there have been cars on the roads. Nothing has changed. Absolutely nothing. So this is where we have identified that we need some kind of disruption. When you buy a car at an Omnicar, you go to omnicarsale.dk. You cannot test drive it at all. No way. But people, they don't expect to test drive a car today, in our experience. Everything is managed online. Trade-in prices, add-on sales, financing, instant credit approval, and you are getting your car delivered at your house. And if you look at the economy when buying a car, then I think
is interesting to see that the actual margin coming out for a car sales is only a fraction of the total margin of selling a car for us. Because we have done so much in adding in other sources of revenue when we sell cars. So in average, we have around 20,000 kroner in average margin on a car sales. Then we have margins on the equipment, on the trade-in car, on the preparation, on the financing, on the charging infrastructure, on the insurance, and of course on the car service, which is done by Omnicar Service. So this is the economy. We make around 65,000 in profit when selling a car, which is much compared to what we see other dealers do, both in the old traditional business, but also when you look at other online dealers around the globe. It could be Carvana, it could be Cazoo or other dealers. So I would say it's fair to say that 1 + 1 is 3, because we own the full concept of both the servicing and the purchasing and the selling. And we look into a huge market alone in Denmark. The car service market is around 22 billion, and the car market for used car sales is around 95 billion. So it's a very large and lucrative market. If you look at our revenue growth, we have been growing every quarter since we began our new business line, Omnicar Service. I would just to highlight here that the numbers that are under Q3 and Q4 are in no sense any guidelines or any forecast. It's just to show you the progressions we have had so far, and if we just manage to be a little bit along what we have done in the second quarter, we will look at a very fine revenue growth this year and of course next year. So every quarter we have been growing our revenue. If you look at some of our proudest achievements, we have serviced more than 6,500 vehicles. We have a state-of-the-art IT platform. The customer acquisition cost when we sell cars is less than 500 kroner. 500 kroner is what we spend on selling, of getting a customer into our business. We are extremely proud of our extremely high customer ratings. We have a national coverage. Currently we operate in whole of Denmark, and here in the fourth quarter I have a great news for you, because if you live around Lund or Malmö, we will also be able to service your car, because we will commence our business here as well. As I said before, our margins are definitely much higher than what we see in the industry. At this point in time, we have an extremely loyal customer base. At this point, we are seeing 42% of our customers coming back to our business in average. And that is a very high number because we get so many new customers every month. So of course, you in average have a need for a service visit around 2 or 3 times a year. So this is a very fine number. And then Merkonomen Group, as I'm sure you will know, they became a key investor this year as well, and acquired a stake of the company. So they hold around 20% of the company. And I think it's interesting to see how an old traditional workshop operator wants to be a part of our disruptive business. So I think that is, in my view, it's a stamp of quality that we have a great business as well. And then we have invested a lot of money in IT systems, vans, platforms, and new employees during 2022. So this concludes my presentations, 30 seconds before deadline. So if you have any questions, I of course will be pleased to take them. Brilliant, Klaus. I was just when I was listening to you, I was just going to ask you
and you actually answered this before I got to put the question. When will you get to Sweden? Yeah. So it's in fourth quarter. Yes, right? that will be the fourth quarter. Yeah. Is it like Danish cars going over the bridge, or will you be based in Sweden? We will be based in Sweden. Yeah, we will. We will. The Swedish website and Swedish text on the vans. Everything. Yeah. Everything. Yeah. Everything. Yeah. Okay. What is your vision about the Swedish market? The Swedish market is a very interesting market for us because, of course, you have a lot of cars. You also have the seasonality, so people need to have their car changed every summer, every year, which can generate revenue for us as well. The tires change, right? The tire change, yeah, not the car. No, the tire change, yeah, of course, yeah, sorry. And then you have a great kind of demography because you have some huge hubs like Stockholm, Gothenburg, Malmö, because we will most likely be operating in those big hubs where we have a lot of cars, a lot of people, so we can optimize our geoplanning and have as many visits a day as possible. All right. And you launched Omnicar Sales, where you sell electrical cars in April this year, pretty recently. Yeah. And yes, you explained a little bit about why you did it, and I saw your revenue scheme there and how it cooperates with the service part. But still, I can't really see how they are related to one another. You could very well be just doing the service part without the sales part. Yes. What triggered this idea? Basically, it's our vision to be able to manage everything you need to have when you own a car. And that includes, of course, also the car purchase. And what we see is, as I've tried to show you when we showed the car economy, is that there's a lot of money in the aftermarket. And I think we need to own the car. We need to own the car owner, and we can only own the car owner if we can provide all the services that are needed to manage your car. So in that sense, it's important for us to basically take care of the whole journey. And then again, we are creating a system that generates revenue to both businesses, because we have around 5,000 customers in Omnicar service. They need to have a new car at some point. It will definitely or most likely be electrical cars, so we can source them from our service customer portfolio, and all the customers that are buying a new car, they need service as well. So it's a very great ecosystem for us. Did I understand you right when you said that nobody expects to test drive a car nowadays? No, we are very baffled. Yeah, so are we. But I think it's the new generations. They are simply not have that kind of mentality. They have grown up with the iPhone or the iPad or the computer, and they just don't need to have a test drive because they are used to buy everything on the internet and being serviced by the internet. And in case they wouldn't like the car, they can always return it. They're used to that kind of mentality. Well, just to admit that you're in an older generation. Yeah, exactly. Yes. Yeah. And I was thinking about the Mekonomen purchase of about 20% Yes. of your company. But Mekonomen is kind of a competitor, aren't they? Yes, they are. But there is huge space on the market for companies like us. There's around 3.2 million cars in Denmark alone. And even if we got a market share of 10%, which would be 320,000 cars, there will still be a lot of space for others. And again, I think what Mekonomen wants, they want to be a part of the disruptive world. Because what we have seen and what is very typical for the automotive industry is that they basically just pull back from everything that looks like disruptions, continue doing it in the old way. So Mekonomen, they just want to be a part of this journey, because it will happen. So if they do not acquire Omnicar, part of the Omnicar, then they will not be a part of the business, and they will lose business anyway. So that is, I think, the reasons for it.
Is there reason to believe that they will acquire even more of your company? I don't think that's part of the plan right now. No, I don't think so. Okay. We have a viewer question here, and that is, could you be one of the winners of an upcoming recession? Well, I don't think if there's a recession that there will be any winners, unfortunately. But I think we are in a situation where we have a great platform for a potential recession, because cars needs to be serviced regardless. And if people are not changing their cars, the car needs to last longer, and that requires more repair and more service. And as older the car is, as more it breaks down. So in that sense, we can benefit from it. But I will say that, in my view, there will be no winners of a recession. Right. And there's one more viewer question here. Are you affected by the long delivery times that the car companies have? No, because we sell only slightly used electrical cars. And we source them around Europe and from rental companies. So we have a very, very strong sourcing program. So we, in most instances, can deliver a car within 3 days. Mm-hmm. And around service, when you need spare parts, there's no problems with that? We get spare parts day from day. We have a completely modern logistics center, and we have spare parts delivered 6 times a day, so no. Okay. Okay, I have some more, maybe more troublesome questions for you. Yeah, let me hear. Yes. Recently, you announced a direct issue of about $2 million. Yes. About around 14 million Swedish kronor to private investors. Dilution, if I count right, 13%. Yeah. Of existing shareholders. How fair is that? I think it's fair, because it will add value to the business. So instead of being a part of a small business, you will be a part of a large business. And we need the money to grow the business. We need the money to fund the business. And if we don't get that kind of money, we will not be able to grow. And then we will be much, much flatter in our revenue growth. So in the long run, I think it's important for a company like Omnicar, before we will face competition, to get a footprint and a brand awareness in the market where we have this kind of first mover effect. So I think it's important to really, really full speed on. Don't be held back because of all the predictions about the future, the recession and everything like that. We want to go ahead, move fast, and we want to take the market now. You are not yet profitable. No. And, well, when will you be? That will be during 2023. Okay. Yeah. And how can you be so sure? Everything we have said from January 2021, in terms of where we would be, have we been able to meet. Everything. And our projections the last few quarters have been very, very precise as well. And if you look at the van economy and everything else, we are very confident that during the third quarter of 2023, we will be reaching profitability. All right. So there's not a question of growth or profits here in this way. It can be sort of matched. Yeah. So we will spend a lot of resources and money on growing the business right, getting our footprint in Sweden, because we have actually seen competition in Sweden now for the first time. So we need to get into the Swedish market now, and then we need to consolidate when we reach a fair number of vans in Sweden as well, and then we will cut down on marketing, which is our most predominant spend right now, and then we will be in profit during the third quarter of 2023. So the goal is profitable growth from somewhere in 2023? Yes. Klaus, thank you very much. Yeah, thank you for being here. Thank you. Och vi kommer alldeles strax tillbaka med ett nytt bolag, och då går vi över till läkemedel. Det är QLife som kommer då.
varmt välkomna till Aktiedagen i Lund den 26 september idag. 2022. Jag heter Gunnar Vrede och ska ställa lite frågor efter det här bolaget som kommer nu. Och det är inte mindre än QLife Holding och VD heter Thomas Wartho. Welcome to Thank you very much. Yes, this presentation will be in English and the floor is yours. Thank you. So hello everyone, my name is Thomas Wartho. I'm the CEO of QLife. QLife is a company on a mission to bring blood biomarker testing into the homes of common people. So in other words, we want people to be able to sit at home and measure on important biomarkers that relate to a condition or disease that you may have. So we want people to get access to the blood data that you normally would not have unless you have to call your doctor. The QLife system here, as you can see on the table, is quite small. It's actually a little bit like an espresso system. It consists of a device and capsules. We don't have all the nice coffees, but we have capsules that have specific reagents for a particular biomarker, and that biomarker relates to a condition that you may have. And we will focus on the big diseases to start with and come out with also other big diseases and other conditions that are important to your well-being. QLife has recently announced that we will be carrying through a so-called rights issue. That means that shareholders that are shareholders on the 27th of September, that means tomorrow, will be able to purchase one unit that consists of one share and one warrant. And the emission will run here start of October, from the 3rd of October to the 17th of October. We will be issuing 10.8 million shares at 7 kroner per share, and the warrant issue will run next year in June, where we also will be issuing around 11 million shares. We expect to get proceeds of around 76 million Swedish kronor from that. We already have guarantors of 70%, and that corresponds to 53 million. And in June of next year, we will hope to have proceeds of a maximum of 108 million Swedish krona, provided that the subscription is 100% subscribed. I will get back to how we intend to use that proceeds, but first a little bit about the company, the background and the status. So QLife is built on these 3 megatrends that I'm showing here. We all know it. Healthcare systems all over the world are under pressure, and a lot of the routine tasks, such as blood testing, needs to be decentralized. And I usually say, what is more scalable than actually having people to do the blood testing themselves? So we at QLife can help with that. The other mega trend is that we see that people that have a chronic disease, they want to have more control over their disease. They want to understand the disease better. They want to have data that they can correlate with maybe how they are eating, how they are exercising, and better understand the disease. We can also help with that. And then generally speaking, we all know it that lifestyle diseases is a big thing. Maybe we all live a little bit too quality lives, and we should be maybe a little bit more aware of if we are approaching a pre-diabetes or something, other serious conditions. And in order to get that knowledge, we need data. So we want you to be able, just like this young woman here, to sit at home, have the Ego Health platform in your home, and measure on a range of different biomarkers and feel that sort of level of empowerment that you can feel when you understand exactly how your health is doing. So the opportunity with QLife is that you are buying into a company that has an already CE marked platform. We played a significant role, especially in Denmark, under the COVID pandemic with our 30 minutes PCR test that was sold quite a lot. And the platform is now ready to put other biomarkers on. We want to be a first mover into the field of personal health care at the clinical grade level. And that's a field that actually no one is in at this moment. So we believe we can be the first company really to make a big difference by giving people access to data at the clinical grade level. And then I always mention that the real value in our system is not only that we today can give you access to blood data,
but also that we, for the individual, is going to accumulate a lot of health data that in the future can be used to combine with software like AI software, where you can start to actually put it together and calculate what is your risk for getting a disease in the future. So we are not only providing diagnosis, but we're also going in the future to provide prognosis. The market that we are looking into looks like this. At the upper left-hand corner, you see all the very successful gadget devices that we all have come to learn over the past 10, 15 years. They've been very successful. And at the lower right-hand corner, you see the professional devices that are providing clinical grade data. We are sort of combining that, and as you can see at the upper right-hand corner, there's only one other company than us that are actually going to be approved for self-testing in the homes at the clinical grade level. This other company is American. They're doing extremely well, but there's certainly room for a lot of players. So since we did our last emission, I believe it was in the winter, spring of 2021, we have been investing into these 5 areas here. Our product here on the table is now at a quality level where we can mass produce it. We have invested quite a lot into the regulatory. Since we went IPO, the EU has gone from an in vitro diagnostic directive to a regulative, which has made it extremely much more difficult to actually achieve this self-testing CE mark. So we invested a lot into that, and today we have a very skilled regulatory department that is capable of fulfilling all the requirements that it takes. We have invested into production. We have CGMP approved laboratories, so we produce under the right condition. And then we have invested into a commercial organization that last year revenued around 40 million Swedish krona from the COVID pandemic with our PCR COVID 30 minutes test. And we have invested into people so that we today have an R&D organization that are quite skilled and capable of coming out with more of these disease biomarker capsules. So our investment case really builds on these 3 features here. We have a unique product. We build on important megatrends in society, and we are ready to launch the product now. And we will come out with more capsules, probably around 2 per year in the coming years. So here you are investing in a first mover company that's going to create a market for self-testing of clinical grade biomarkers in the home. So a little bit about the platform. The device is quite small. When people see it, they always get a little bit surprised that you can have so much technology in a small device like this. It's a cloud-based system, and it is working on these small capsules that goes into the device. The device connects to the cloud, and then in the cloud, the actual calculation goes on, and the data, the result is sent down to your smartphone. One feature I also wanted to emphasize here today is that during our development efforts, we realized that some biomarkers are measured in whole blood, but actually most biomarkers are measured in plasma. And so we realized we had to develop a small blood-to-plasma device that filtrates from 15 microliter of blood, which is a small drop of blood, into 5 microliters of plasma. So when you enter this small drop of blood into our device, out comes 5 microliter of plasma, which goes into the capsule, and then the capsule is put into the device. And then it runs, goes to the cloud, and gives you the data. The biomarkers I'm showing here, 8 different disease categories, are all biomarkers that we have shown can work on our platform. There are many more, but these 8 categories: chronic diseases, where we are today, cardiometabolic, respiratory, wellness and metabolism, women's health, men's health, sexual health, vitamin, minerals, and then also we have a little bit of focus on the sports fields. But there are many, many interesting biomarkers that can be moved from the professional setting into the home setting.
A little bit on our strategy. We divide our future focus into these two big sections. The first one is that we are focused on people with a chronic disease. We are going to launch towards specific disease fields in the beginning. A B2B focus for the professional institutions that are treating chronic diseases such as rheumatoid arthritis, osteoporosis, and other autoimmune diseases. In Europe, there are more than 50 million people that are diagnosed with a chronic disease, and we are going to focus both on what we call the professional setting, but also in the private setting and selling directly to different types of clinics that can, for the first time, provide this service of validating their offering with clinical grade biomarkers. In the longer term, we will focus towards the mass consumer market, where we will basically launch a range of different biomarkers towards many different types of people, segments that are interested in measuring biomarkers related to whatever type of condition that they're concerned about. And this market is quite big. If you look at the self-testing gadget devices, which are not clinical grade data, but still is indicating what size the market is, we are looking at a market size of around 18 billion in 21, growing quite fast towards more than 30 million in 28. So we believe this is quite a significant opportunity for taking and moving part of the professional setting into the home setting in this type of big market. I brought this slide with me here because I think it's interesting. A company like Sony is also going into this field here, providing some sensor technology towards chronic people with chronic diseases. The two important numbers here are the 85 and the 60. Here they are asking if people that have a chronic disease, if they would be willing to use a professional device at home. And 85% is saying that they would. And 60% of those is saying that they actually expect that such a device would be part of their treatment. So there's also some drivers in the marketplace that indicate that this is the way it's going. We are focused on these 5 biomarkers here. The first one we are going to launch is C-reactive protein, CRP, which is a biomarker that indicates whether you have some level of inflammation in your body. It's not a specific biomarker, but it's a biomarker that relates to a lot of different conditions. It's the world's largest biomarker, so it's quite a big market. It's also the biomarker which is used by the doctors to see if you have a virus or a bacterial infection. So it's used in a lot of different indications for a lot of different things. Then we are focused on a biomarker called phenylalanine, which is a genetic disease called PKU, which is focused towards especially children and teenagers that are not capable of digesting protein. So they are on a lifelong diet, and they need to measure their level of phenylalanine in their blood basically every day, which is not possible today. So it's a very well-defined business case. They are really, really interested in getting access to our technology and device in order to measure their blood and get a better quality of life. Then we'll come out with a vitamin D test towards the end of next year. That's a test that more and more people realize is important related to different types of chronic diseases, and it's a nice complement to our CRP assay. We are working on an upgrade of our SARS product, which is going to be a differentiated SARS influenza product. And then we will also come out with a lipids test. We all are aware that measuring your cholesterols on a regular basis is important, and this is also quite a big market. So we are targeting B2B towards what we call disease control and health optimization. For disease controls, we mean the professional institutions where people with a chronic disease are coming once a month or even more often to have their blood measured. And there's a big need to basically keep the patients at home so they can measure themselves and then send in the data to the doctor. We also focused on the private sector, where there's a lot of different clinics today coming forward, physiotherapy,
dietary clinics, functional medicines, and they are all interested in sort of validating the services that they are providing with an actual blood measurements that indicates whether the treatment is actually working. Our pipeline looks like this. We are focused, we launched in 21 our COVID product. We are upgrading the COVID product to a SARS influenza differentiated product. This is a program which is actually partnered with the WHO and targeted towards low to middle income countries where there's a big need for measuring respiratory diseases. So that's an interesting project as well. And then we are coming out here towards the middle of next year. We expect to file for the phenylalanine assay and get the approval hopefully towards during Q3 or Q4 of next year. Then our portfolio of so-called lifestyle biomarkers, CRP, vitamin D, and lipids is something that we are working on. We will bring our CRP product already on the market here in the end of this year. We will submit the technical file, and then we have actually been allowed to put the CRP product on the market immediately while we wait for the actual approval. And then we will start to sell that and find out exactly, how we should sell it and what the demand is. And then when we get the actual approval expected towards the middle of next year, we will start to roll out full scale. And we will, in the meantime, complement and finalize the vitamin D and lipids assay. So my last slide here really to indicate the proceeds from the rights issue that I talked about will be spent as it's indicated here. The first 64 million that we expect to have after issuance cost will be used on getting the approval of the CRP capsule. We will complete and file for clinical studies for our Phi capsules. And then we will continue to upscale our instrument productions, which is now outsourced to Finnish Scanfield. The production is actually going on here in Sweden. And it's obviously very important that we can continue to have the volume of devices that will sustain our revenues. So the outcomes from that will be initial revenue this year from the CRP capsule and continuing revenue during 23 and increased production volumes of our device. Once we have finalized the issues in June from the warrant issuance, we should have around 100 million Swedish additionally, which will go into the launch of the Phi test second half of next year. And we will definitely also invest more heavily into our commercial organization and continue the investment into R&D in order to be able to sustain more capsule into our menu of biomarkers. And that means that the company is expecting that we will see a profitable P&L for CRP starting 24. We should have revenue from the Phi capsules during second half of 23 and profitable in 24. And we expect positive cash flow from operations during 24. And during that time as well, we will continue to launch these with the two biomarkers, vitamin D and lipids. And at that time, we will have two more biomarkers under development and continue to launch that and so forth. Thank you very much for listening. Thank you very much, Thomas. I'm not sure everybody has understood this rights issue. You are taking in 64 million Swedish kronor. Yes. As it stands right now in the rights issue. The additional 100, is that a warrant program or what is it? That's a warrant program. So okay. the issuance right now is that when you buy one unit, you get one share and the right to purchase another share through a warrant instrument in June of next year. So you're actually getting two opportunities now. And obviously we think that's a very favorable program. So we obviously encourage people to participate. The price in June will be an average of the
Yes, 14 stock days. price? Yes, before 14 days before that, but a maximum of 10 Swedish kronor. And obviously, we hope and expect that the share price will be much higher at that time. So it should be a good offer. All right. Then it's crystal clear. It's a fascinating product you have. I just wonder a bit about the home use market. I see that the professional market with laboratories and stuff, they buy things like this. The home customer market is a new one. Yes, it is. Very new. It's a market that doesn't really exist today. But we think that people are actually quite interested in measuring on biomarkers related to different conditions, that they probably are aware that sooner or later, they might get into a gray zone or get a problem. And it's obviously much, much better to start to understand where you stand good time in advance before you actually get sick, so to speak. And I would also say, in a world of growing populations with more and more diseases, the real key word is prevention. And we all need to understand exactly where we are in order to prevent all those bad diseases. All right. I also want to remind the viewers that you are very welcome to put your own questions here. But also, this consumer market is, since it's new, how are you going to address it? How do you address a brand new market? Yeah, that is actually very difficult. But that's also why we initially is focused on the professional market, where we are focused on people that already have a diagnosis. But we are also then slowly migrating into the markets where people do not have a diagnosis, but they have a perceived diagnosis. So a lot of people feel there's something wrong, but they actually are not diagnosed. And here it's very interesting for them to be able to get that data that tells them whether they're right or wrong, you could say. And that gives them some level of, it has actually been shown that when people start to measure on themselves, they feel already better because they start to get an understanding on how their disease is progressing. And most people experiment with, foods or exercise, and then they can follow them. What we actually want is that we want people to monitor on a regular basis and see if the trend is going up or it's going down. So it's something that you should continue to do over longer periods of time. Who will you address in your marketing in the first place? I realize that if I have a chronic illness, I go to the doctor, and the doctor might say, you should have this home tester. Yeah. Go get it, and you'll be fine. Okay, I do that. Yeah. So in that case, your marketing will be to doctors. Yes. But in that's the long run, yes, you should advertise in the newspaper. We will. Of course, we will. We are quite focused on setting up all the e-commerce platforms and be focused on digital marketing. And here, obviously, segmentation is extremely important. So we decided different segments, especially, people that have arthritis or osteoporosis or something similar. We are focused on initially trying to target with digital marketing. And then this whole area of retail clinics that are already providing sort of professional services, but today do not have access to this type of testing. So those are the segments that we initially are focused on. And then, of course, we would like to migrate further out towards people that are actually regular consumers, but simply has a wish to start measuring on their health. As I mentioned, we've seen that a lot of people are very interested in gadget devices. They've been very successful. So you can say we are just taking it up one step, going from data that are nice but actually not clinical to data that are clinical and actually mean something. And those data, of course, can be transferred to your doctor or to your health institution, and they can act based upon those data immediately. What will this thing cost for the end consumer? So right now, you can say the price is 995 euros. That's what we are selling it at. But in the longer term, within 2 to 3 years, we are hoping to get it down around 350 euros. It has to have a price tag where regular people
and that's extremely low pricing. We are actually focused on selling subscription models so that we will provide people on a continuous basis with the biomarkers that they are choosing to get. But of course, that means we need to have a substantial portfolio of biomarkers in order really to do that. So initially, we are selling it as a standalone and capsules you can purchase. And your business model is like selling this. It is. That's the idea. Yes, but there's also this biomarker cassettes, or what do you call them? Yeah, we call them capsules. Capsules, yes. We are doing a little bit analogy, as I said, with the Nespresso, because it's a little similar that you have a device and you should have a range of capsules. But also, as I indicated, health data is extremely important for the future. And once you start to combine the data that this little device here generate with other types of data, you can potentially start to risk stratify people and find out, what are your chances for getting a cardiovascular problem in 5 years, something like that. So again, prevention, we can focus on telling people, when are you getting a disease potentially, and then you can act, obviously, to try to avoid it. Okay, but I'm lingering at this business model. You're selling the what do you call the product? We call it Ego Health. Yes, but what is it? Is it? It's a self-testing small device. Yeah, okay, the device. Yes, the device. The device. Yes. You sell the device, and then you also sell the biomarker capsules. Capsule. Yes, yes, yes. And as a business model, what is it the capsules that will make most money? Yes. Well, it's actually interesting because once you are in the professional setting, what we see is that they purchase not so many devices, but a lot of capsules for obvious reasons, right? They need maybe few devices, but have many patients. In the consumer markets, it's a little bit the opposite. Here we are not doing it yet, but we are hoping that, obviously there's a lot of people. It's a personal diagnostic device, so it's intended, one device, one person or a family. But there will be many devices and probably less capsules per person. Okay. So you could say it goes both ways. But in that sense, it is the sort of traditional razor blade model where you have a device and consumables. All right. I think we have a question from the audience here. Yes, I will repeat it so the viewers can hear too. Yes, will QLife own anything of the data produced? Well, unfortunately today, we have to respect all the GDPR regulations. We are IVDR company, so we are regulated in many different ways. So we do not own the data. And we cannot we have the data in our cloud, but we cannot actually access it or use it. But if the user gives us the authority to do it, then we can start to apply different types of software on that data and provide different types of questions or answers to the user. But we need the authority to do it. Yes. I'm afraid our time is up. Yeah. Just a fast last question. Sure. This rights issue that is going on, will it be the last one before you are profitable and cash flow positive? We certainly hope so. Yes, what can I say? We certainly hope so, and we expect so. You never know, but and this is it is a new business. It's a little bit expensive business, but once we get going, we believe that the potential is tremendous. Thank you very much, Thomas. Sure. Thank you very much. Tack så mycket. Vi är strax tillbaka med ett nytt bolag och då kommer Redsense Medical.
Välkomna tillbaka till Aktiedagen i Lund med Aktiespararna denna septembermorgon den 26. Jag heter Gunnar Vrede och ska ställa lite frågor till det bolag som kommer att presentera sig nu. Och det är ingen mindre än Redsense Medical med vd Pontus Nobreus. Välkommen! Tack så mycket för det och god morgon allihopa här och ni som följer via etern. Varje vecka avlider tyvärr 21 personer i samband med dialysbehandlingar och många fler råkar ut för allvarliga komplikationer och incidenter. Och idag ska jag prata om behovet, vår lösning, potentialen och vägen framåt. Men först lite kort om mig själv. Jag heter Pontus Nobreus och är vd på Redsense Medical sedan 1 augusti i år. Och vad var det då som lockar mig med Redsense? Ja, först och främst har vi här en produkt som kan göra en riktig skillnad, vara med och rädda liv. Tycker jag är jätteviktigt. Dessutom har vi en produkt som är regulatoriskt godkänd, som är kliniskt accepterad och kommersiellt gångbar på världens största medicintekniska marknad, nämligen USA. Dessutom med goda expansionsmöjligheter och tillväxtmöjligheter i andra regioner i världen och kryddat då med en ny produkt som ska lanseras. Det fick mig att fastna för Redsense. Cirka 850 miljoner människor lider av någon form av njursjukdom världen över. Det är ett globalt problem och dessvärre är det många av de här som går in i en skede av sjukdomen där njurarna börjar sluta fungera eller har slutat fungera helt. Och då behöver man någon form av njurterapi eller njurutbyte. Och det absolut vanligaste lösningen på det här problemet är dialys. Och här pratar vi då om närmare 4 miljoner människor, 3,8 miljoner närmare bestämt, som får dialys regelbundet. Och den vanligaste formen av dialys är något som kallas hemodialys som vi kommer att prata om idag. Och den här kan då utföras på olika sätt. Absolut vanligast är att man går till en klinik eller ett sjukhus. Men det börjar också bli väldigt populärt att göra det här i hemmet. Bryter vi ner det här då i antalet behandlingar så landar vi på drygt 1,5 miljard behandlingar om året. Och då kan man säga att det här är ju då någon form av standardbehandling. Men det är ändå ganska avancerat. En avancerad dialysmaskin som i princip är en artificiell njure där vi plockar ut blodet från patienten via en nål och slang in i maskinen, rengör, tillbaks till patienten via en slang och en nål. Och här strömmar det ganska mycket blod. Vi pratar om upp till en halv liter per minut. Och i de flesta fall går det här alldeles utmärkt. Men det finns alltså risk för komplikationer. Och det är om den här venålen då lossnar eller om det läcker blod. Och som jag nämnde innan är det 21 personer som avlider varje vecka statistiskt sett när en sån här venål lossnar eller blod läcker. Så det är ett stort problem. Och ni kan själv tänka er när man då har det här flödet av blod och en patient har cirka 5 liter blod. Då kan det gå ganska snabbt illa här om man inte upptäcker det här i tid. Då kan man fråga sig, borde inte den här dialysmaskinen då upptäcka det här? Ja, det visar sig att rent teoretiskt så kan i 71% av fallen inte maskinen klara av det här. Så det här är då ett reellt problem och det är någonting som vi har adresserat med vår lösning. Vi bygger vår lösning på ljusoptik som vi skickar genom en fiber som sitter på ett litet plåster som ni kan se på bilden här som man sätter ovanpå den här vennålen. Om det blir ett blodläckage då upptäcker den här fibern, sensorn sitter längst ut, att det blir en skillnad i absorbans av ljus och vi skickar en signal till en larmenhet som då kan påkalla uppmärksamhet och därmed kan hjälpa patienten. Och hur ser då systemet ut lite mer i detalj? Ja, vi har i princip en alarmenhet och en alarmenhet som man sätter då nära patienten, nära dialysmaskinen. Så en sådan per patient.
Det är en plug and play apparat kan man säga egentligen. Det är en knapp, ska vara enkel att använda. Och till den kopplar vi då en fiberkabel, som ni ser på bilden, en förlängning. Som då vi använder för att sätta i vår sensorpatch, det här plåstret då med sensorspetsen. Och den finns i 2 varianter, till en venål eller en katetersensor som också används. Framförallt då när man börjar sin behandling med dialys innan man har fått en så kallad sån här fistula, så används det också. Och det är då engångsprodukter, de här sensorpatchen, så en per behandling. Men naturligtvis larmsystemet används ju kontinuerligt. Frågan är då, vem är då betjänt av det här systemet? Ja, egentligen skulle jag vilja säga är det någonting för att minska risken för alla behandlingar. Men tittar man lite mer pragmatiskt på det här, och det finns mycket undersökningar gjorda, och vi börjar med kliniken då. Det finns studier från Skottland som visar att 18% är riskpatienter i kliniken. Vi har motsvarande från USA, från Veterans Affairs, som pratar om 22%. Så det ligger runt en 20%. Och naturligtvis då är de patienterna som där man täcker över kanske armen när man gör dialysen. Äldre människor som kanske vara lite förvirrade också. Framförallt om man då ligger på en hörnplats på kliniken. Det låter kanske märkligt, men ligger man i en hörna så är det inte så många runt omkring egentligen. Ofta är det de medpatienter som upptäcker att det blir ett läckage så att säga. Och även sjuksköterskor naturligtvis. Och trafiken kanske inte är så hög just i hörnan. Sen kan man också få behandling i eget rum och köra behandling på natten. Om vi sen tittar på den andra varianten utanför klinik, det vill säga hemmet då. Där är man ju 100% utsatt. Man har inte den här infrastrukturen och sjukvården. Man kanske inte ens har någon i närheten om man kör helt solo så att säga. Så där är 100% risk. Jag tänkte börja prata lite om USA här till början med. USA är vår absolut största marknad där vi har 95% av vår försäljning. Och det är ju bra att ha USA som största marknad i och med att det är den största marknaden som jag nämnde innan. Om vi då tittar lite närmare på hur ser den ut när det gäller antalet patienter. Ja, här har vi närmare 500 000 patienter som får regelbunden dialys på kliniker, eller som man kallar det så, in-center. Vad som också är intressant på den amerikanska marknaden är det här med hemdialys. Och som ni kan se här så är det en hög tillväxt i det området. Dock från kanske lite lägre nivåer. Cirka 12 000 patienter här. Den här studien är då från 2019. Man har inte gjort så mycket under pandemin. Så det här är de senaste siffrorna då. Nu kan man bryta ner det i antalet behandlingar i USA. Och då hamnar vi runt 80 miljoner då. Hur ser det ut i Europa? Ja, i princip kan man säga något färre behandlingar per år. Och det är en fragmenterad marknad i Europa där vi har en del stora länder. Om man tittar lite mer i marknadsperspektiv så är Tyskland då absolut en viktig stor marknad. Sen har vi även länder som Frankrike, Spanien och så vidare som har betydande antal patienter. Så här är också samma struktur. Man kör väldigt mycket på kliniker, lite mindre hemma. Och då kan man fråga sig om man då tar det här och kokar ner det till vad betyder det möjligheter för Redsense när det gäller den monetära biten så att säga. Ja, då pratar vi om marknadspotential. Om vi då tittar på den här målgruppen när det gäller de här 20% på klinik och 100% hemma så landar vi på en marknad som är värd dryga 3,5 miljard varav 1 miljard i USA. Om vi då blickar ut lite och tar den stora bilden så att säga, så har vi ju naturligtvis en väldigt mycket större marknad som är värd 15 miljarder. Och det är klart, en långsiktig vision är ju som jag sa att
bygga in vår produkt som standard of care, så att säga. Ha det som ett säkerhetsbälte helt enkelt då, när man gör en dialys, om man har den analogin. Tänkte prata lite vidare här om USA och det här med hemdialys. Det är så att i USA spenderar man väldigt, väldigt mycket pengar på njursjukdomar. Center for Medicare and Medicaid Services, som sköter om den publika sjukvården i USA, spenderar ungefär 7% av sin budget på den 1% av den populationen som har njursjukdomar. Och det har man då uppmärksammat naturligtvis, inte minst från politiskt håll. Och i 2019 så kom den dåvarande presidenten med en så kallad executive order för att ta action inom det här området. Bland annat då för att förbättra vården och minska kostnaderna inom dialysområdet. Med ett tydligt mål att 80% av nya patienter 2025 ska få antingen hemdialys eller en transplantation. Och vad är det som är så bra med hemdialys? Det är många olika saker naturligtvis. För patienten är det oerhört stor skillnad att kunna göra det här hemma. Få en bättre livskvalitet, kunna styra tiderna, kunna arbeta på ett annat vis. Sen är det också så att det får bättre klinisk effekt, också bevisat. Plus att det sparar pengar då för de här operatörerna som kör dialyskliniker och även hemdialys. Och det har ju också industrin hakat på. Och Fresenius, som är världens största bolag i det här området, de säger att 2025 så har man som målsättning att man ska få 25% av alla behandlingar i hemmet. Så det är en tydlig inriktning och vilja här inom hemdialys. Och det är där vi än så länge har vår största verksamhet i USA inom detta området. När vi ändå är inne på USA tycker jag det är viktigt att ge en lite förståelse för hur vi opererar i USA. Och i USA finns ett antal stora kliniker, operatörer som vi kallar det, providers, med Fresenius och Davita i spetsen. De står ungefär för 80% av behandlingarna i USA. De har vardera över 200 000 patienter. De är kunder till oss, de största kunderna. Sen jobbar vi med andra operatörer inom det här segmentet också naturligtvis. Så det är viktigt att vårt säljteam bearbetar dem naturligtvis. Ska också nämna att vi jobbar mot en del sjukhus som också bedriver en del dialysverksamhet. Jag kan nämna Mayo Clinic som ett känt exempel. Men det är också viktigt att jobba mot nefrologerna, det vill säga doktorerna här, och det gör vi. Och inte minst mot sjukvårdspersonalen. Det är nämligen så att det är sjukvårdspersonalen då som utbildar patienter för hemdialys. De ser till så att det här fungerar och åker ut patienterna och följer kontinuerligt upp det. Så de är väldigt viktiga. Sen när det gäller distribution så har vi två stora partners, Cardinal Health och Henry Schein, som då lagerhåller våra produkter och distribuerar ut det till de här operatörerna. Sen har vi en del andra stakeholders också, CMS nämnde jag innan, och betalarna då, privat också. Och när vi ändå pratar om det här med betalare så för det oss in på den politiska sidan. Och den här bilden kanske passar ju ganska bra egentligen nu, för nu är det mellanårsval i USA, så det är ju en liten dragkamp här mellan partierna. Men när det gäller det här med dialys så är man ändå ganska ense, och vi jobbar ju hårt här med att lobba och påvisa vikten av att man tittar närmare på det här med V0-utdragning. Och kanske att ni såg här i mars månad, vi var med på ett virtuellt arrangemang där man presenterade inför kongressen och belyste det här. Och vår målsättning är ju att det här då ska spinna off till att man får det här i budgeten, den federala budgeten, så det bryts ner till CMS och så småningom in i ett reimbursement-system och förbättra det så att säga som redan finns för de här operatörerna och bygga in givetvis Redsense i det. Ja, ni har säkert hört mycket om pandemin och covid-19, jag är ganska trötta på det, men jag måste ändå belysa det här i vårt sammanhang. För det är ju så här med dialyspatienter att de är ju extra känsliga och de drabbas extra hårt under pandemin. En överdödlighet bland dem. Nu ser man i och för sig att den kurvan håller på att normaliseras lite, så det är ju bra.
Hela sjukvårdssystemet sattes ju under stor press i USA, precis som resten av världen. Och med den bristen på sjuksköterskor som fanns innan blev det ju ännu värre, så är då tydligt under pandemin. Det goda med det här var väl att man började satsa mycket på telemedicin och virtuell utbildning. Och det gjorde vi också så under pandemin. Vi tog tiden här att ta fram mycket material och köra mycket utbildningar virtuellt. Och det som var också positivt, att man då lyfte så att säga då, det här med hemdialys och belyste att det här faktiskt är väldigt viktigt just under en pandemi, för att patienterna slipper åka iväg till ett sjukhus, eventuellt bli smittade eller smitta andra. Men det har varit en utmanande tid, inte minst för våra kunder, typ Fresenius då. Om man tittar lite på deras årsrapport, så tappade de mellan 2020 och 2021 500 000 behandlingar. Och då kan man ju räkna upp med lite matematik vad det motsvarar ungefär i patienter. 2 500-3 000 patienter minst som försvann helt enkelt. Nu ser vi väl att det blir en liten lättnad här egentligen. Om man tittar på resultatet de har haft senaste halvåret och Fresenius, att de har en liten tillväxt åtminstone. Men de flaggar ändå för att det är ett problem det här med brist på sjuksköterskor och personal. Och sagt, det har ju påverkat oss, och här ser ni försäljningsutvecklingen några år tillbaka, och vi hade ju en väldigt fin kurva som gick uppåt innan pandemin egentligen, och vi hade också väldigt bra första kvartal 2020, Q1 2020 där vi då faktiskt hade ett positivt resultat. Och sen vet ju vad som hände därefter. Tittar vi då på den här rullande 12 månader vi har här på slutet, så ser vi att vi är i en återhämtningsfas. Lite ryckigt kanske ibland. Beror ju också lite på det här med hur orderna kommer. Vi skickar ju över till våra distributörer större order, och lite hur de kommer in, hur de lagerhåller. Men det går på rätt håll. Lite ryckigt kanske dock, men på rätt väg. Och jag är helt övertygad, det är inte frågan om vi kommer upp på nivåerna innan pandemin, samma nivå. Det är bara frågan om när helt enkelt. När den här tillväxten kommer. Och när vi då är uppe där så ska vi givetvis växa därifrån. Och ett sätt att växa är naturligtvis med nya produkter. Jag pratar mycket om det här problemet med vad som händer när man får en venålsutdragning och blodläckage, och man måste snabbt ta action. Och då har vi redan idag en system där vi då kan skicka signal till vissa av de här dialysmaskinerna, bland annat Nikiso. Men vi har velat ta det här ett steg längre, och vi har en ny produkt, ni kanske har hört talas om den innan, som heter The Clamp, som är då maskinoberoende. Det kan man säga är en form av avancerad slangklämma då, som trycker till blodflödet i slangen, och per definition så stannar då så att säga dialysmaskinen. Det ska de göra enligt standarden. Var är vi då i den här utvecklingen? Ja, produkten är som sagt var färdigutvecklad. Vad vi gör nu är att vi validerar här med lite klinisk data. Vi är redan igång och gör detta i Sverige. Vi skulle varit igång i Toronto, University Hospital of Toronto. Pandemin slog ganska hårt mot Kanada, har blivit lite förseningar. Vi är redo, håller på med de sista pappersexercisen, hoppas komma igång så snart som möjligt. Och den här datan behöver vi naturligtvis för bekräfta vår CE-märkning, men även för blicka framåt. För vi har ju då en FDA-märkning här som vi vill komma igång med en process här också naturligtvis. Och målsättningen är att vi då ska kunna rulla ut produkten här under 2023 då. Hur ser det ut lite övergripande när det gäller möjligheter här framöver? Ja, vi börjar ju se tecken här på att i USA att pandemin då lägger sig så att säga. Om vi kan komma ut, vi kan ha face-to-face-möten, vi kan träffa sjuksköterskor, läkare och våra partners. Och vi ska bygga på den starka position vi har inom just hemdialys så att säga. Men jag ser också här framöver en stor möjlighet. Ni kommer ihåg de här tidiga sliden med hur mycket behandlingar som görs ute på klinik. Jag menar, det här den riktigt stora marknaden finns i volym så att säga. Att börja titta på den.
Men även vissa segment som akut sjukvård där man använder mycket dialys. Och sen har vi naturligtvis också vår regulatoriska process jag nämnde och vi jobbar med reimbursement. När det gäller Europa, absolut fokus på Tyskland. Vi har där en utvärdering som pågår nu. En av de större klinikkedjorna som utvärderar vår produkt och där hoppas vi naturligtvis komma in på den här kedjan och det kan bli en bra referens framöver. Och i Tyskland satsar vi på en direktförsäljning. I övriga länder i Europa lite mer fragmenterat som jag nämnde innan. Vi prioriterar vissa länder där som till exempel England, Frankrike, Holland och Belgien då, och där vi har bra förutsättningar, där vi har bra distributörer. Och slutligen ska vi då lansera klampen och här ser vi då möjligheter i vissa länder faktiskt utanför USA och Europa som Kanada och Australien. Och med det sagt så inbjuder jag er till att investera i Redsense och samtidigt vara med och rädda liv. Så tack för det och jag är öppen för frågor. Tack för det Pontus. Jag funderar när jag lyssnar på dig att här står vi i Lund ett stenkast ifrån bolaget Baxter som tillverkar dialysmaskiner för detta Gambro. Varför gör inte de det här själva? Ja, det är en väldigt bra fråga. Som jag nämnde är det väldigt svårt att få in det här systemet med en trycksensor i en dialysmaskin. 71% teoretiskt kan inte ens detektera och det beror lite på att det är en ganska stor tryckskillnad på den här vennålen och flödet i venen så att säga. Så det är inte helt enkelt. Och du kan riskera också att få ganska mycket falsklarm om du sätter de här trycknivåerna lite tight så att säga. Så det är en balansgång. Så det är inte helt enkelt så att säga egentligen. Och då är vår lösning kanske lite enklare på sätt och vis. All right. Ja. Nej, men det är en fair question. Jag köper ditt svar. Ja. Ni är bättre på det här än vad de är. Vi hoppas det i alla fall. Ja. Vi är nischade på det så att säga. Det är vår fokus. Ja, men precis. Ja. Du är ny vd för bolaget sedan 1 augusti. Jajamensan. Ja. Vilka utmaningar ser du med det här företaget nu när du är ny och har tittat med fräscha ögon på det? Ja, absolut. Ja. Nej, men, som sagt, jag ser ju mest möjligheter. Men klart, det finns ju utmaningar också naturligtvis. Ju. Alltså, en utmaning är ju den situation vi har varit i nu med pandemin och så vidare. Och då är väl utmaningen egentligen hur lång tid tar det liksom innan allting normaliseras? Hur snabbt kan vi komma ut med våra aktiviteter och återgå till det normala? Alltså, det är väl egentligen den tidsfaktorn då. Och just det här kanske då med att du har den här, det finns ju en brist så att säga då på sjuksköterskor och det gör ju att bevisligen så är det bra med hemdialys, har varit en pandemi, men det måste finnas personal som kan ta de här stegen att utbilda patienterna och se till så att det fungerar. Och där har det varit lite hackat så att säga då ju egentligen. Plus att man tappat patienter då under pandemin som jag berättade om här innan. Så att, men det blir väl den här tidsfrågan egentligen då, som hur lång tid tar det här då innan vi är tillbaka till normalt. Om jag återgår lite grann till det här varför det är ni som gör det och inte maskinstillverkarna själva, då undrar jag, har ni någon konkurrens som gör ungefär samma sak som ni ändå? Ja, alltså en bra fråga. Alltså, det finns ju konkurrenter på olika sätt. Det finns en del andra varianter på sådana här sensorer. Det finns en del sådana här vårdsensorer som använder elektricitet för att mäta någon spänningsskillnad. Det är kanske inte så bra att introducera det på en patient. Och vad gäller vår produkt så är den ju FDA-godkänd. Den enda produkten, alarmsystemet som är FDA-godkänd. Så där är vi ju ganska unika så att säga, egentligen. Så att, ja. Sen kan man också säga när det gäller konkurrenterna är också att ha fler sjuksköterskor. För vi är ju ett extra öga så att säga. Och det är lite som när man bryter ny mark också, att det har också det är också en konkurrent och den andra sätt att göra det, så att säga. Kan man säga egentligen. Vi har fått en tittarfråga och den lyder så här. Hur ska ni göra för att komma tillbaka till trenden med ökad försäljning som var innan pandemin? Ja, men det är en helt relevant fråga naturligtvis. Och, vad vi ser nu, jag var över i USA förra veckan och var med på en konferens. Och vi börjar se att nu kan vi träffa våra
partners, vi kan träffa våra sjuksköterskor, våra läkare face to face. Och det börjar kännas som det är lite annan drag i det, vi får fler förfrågningar så att säga. Så att det är väldigt viktigt att vi då ångar på så att säga, helt enkelt med säljaktiviteter och är aktiva. Du visade på marknadsstorlek här och om jag förstår det rätt så är en relevant siffra 3,6 miljarder kronor i en totalmarknad för er del. Just det. Då undrar jag, vad består den marknaden av egentligen? Vad är det? Alltså, du hade lite olika nivåer där. Ja, just det. Ja, det kanske kan bli tydligare. Ja, absolut. Tydligt. Ja, men, vi bryter ner, vi har ett antal behandlingar så att säga. Om vi då räknar med att de här 20% av det som görs i kliniken, att det kan vara något adresserbar marknad för oss, och 100% hemma. Så hamnar vi i de här 3,6 miljarderna, så en potentiell marknad, om alla då behandlingar skulle göras med vårt system så att säga. Innebär det egentligen, ja. Alltså, med all respekt då, det här är ju ett ganska litet företag absolut, ändå och alltså ni omsatte 5 miljoner första 6 månaderna i år. Och så tittar man på en marknadspotential på 3,6 miljarder då, en hyfsad diff där. Ja. Alltså, vilka mål har ni? Hur stort är det realistiskt att tro att ni kan bli? Man får vara ha lite perspektiv på som du säger också så att säga. Och vi ser att vi kan växa väldigt mycket då, framförallt då inom hemdialysen i USA. Så det finns ju möjlighet. Men som jag sa innan, blicka utåt mot klinik så småningom. Det krävs ju lite mer kanske då i form av reimbursement och andra saker. Svenskt ord för reimbursement. Ja, just det. Det här återbetalning då från betalarna då, kanske staten eller de här privata också. Då, så att säga. Så att, som driver mycket, jag pratar om USA nu, som driver väldigt, väldigt mycket av verksamheten på amerikanska marknaden. Vilken återbetalning man kan få, så att säga. Just det. Ja. Så att är det här nu växer en ny fråga hos mig här spontant. Är det här en tillval som patienten kan välja att ha eller inte? Bra fråga. Då är det så här. Om du ska göra en hemdialys, om du ska göra den ensam i USA, då är det ett krav. Du måste ha en larmfunktion. Du får inte lov att göra det. Så att det är också en väldig fördel för oss. Att det måste följa med så att säga. All right. Så det är väldigt viktigt. Sen vad gäller intäktsmodellen så har ni ju era sensorer och larmsystem. Just det. Och var tjänar ni mest pengar? Vad kommer ni att tjäna mest pengar? Okay. Då är det så under en uppbyggnadsfas. Naturligtvis säljer vi väldigt mycket alarmenheter. För det måste du ha, det är en förutsättning. Sen är ju lite det här modellen här att vi ska tjäna pengar på de här så kallade consumables eller de här engångsprodukterna. Det är där vi kommer generera pengarna. Men under en uppbyggnadsfas så kommer det vara väldigt mycket intäkt också på alarmsidan naturligtvis. Så att, men långsiktigt så är det ju sensorerna som vi ska tjäna pengar på. All right. Ja. Du, sista frågan. Ja. När blir det positivt kassaflöde i bolaget? Ja, 10 000 kronors frågan. Just det. Ja, nej, men vi jobbar på det. Vi hade ju det i kvartal 1 2020. Kan vi nu jobba tillbaka här för möjligheten när förutsättningarna blir bättre i USA. Så jag vågar inte utlova någon tid, men jag kan lova att vi jobbar så hårt vi kan för att komma dit så fort som möjligt. Tack så mycket för att du kom. Ja, tack själv. Tack Pontus. Tack. Det var detta om Redsense och alldeles strax kommer ett nytt bolag som heter Iconovo. Välkomna tillbaks.
Hej och välkomna till Aktiedagen i Lund den 26 september. Jag heter Gunnar Vrede och är den som ska ställa lite frågor till det bolag som ska presentera sig nu. Och det är Iconovo, representerat av vd Johan Wäborg. Välkommen. Tack så mycket Gunnar. Mycket trevligt att vara här. Jag lämnar ordet direkt till dig. Tack. Mitt namn är som sagt Johan Wäborg och jag är vd på Iconovo. Och Iconovo är ett bolag som utvecklar kompletta inhalationsprodukter med torrt pulver i en av våra egenutvecklade inhalatorer. Vi finns i Lund och vi finns även på Nasdaq First North. Det sätt som man använder för att ta fram ett läkemedel har stor betydelse för hur det sen kommer kunna användas, hur användarvänligt och vilka egenskaper den här produkten får. Vi känner alla till tablettbehandling som är väldigt praktisk och användarvänlig behandlingsform. Och det är den också. Men det finns vissa negativa egenskaper, att man inte får en tillräckligt snabb effekt av tablettbehandling. Och man får även en effekt eller en spridning av läkemedlet i hela kroppen, vilket gör att man kan få oönskade biverkningar av tablettbehandlingar. Man kan också ge läkemedel via spruta eller injektion. Och det är ju ett sätt att administrera läkemedel som ger väldigt snabb effekt. Däremot så är det inte särskilt användarvänligt. Utifrån det uppenbara faktum att man har en spruta som ger farligt avfall och man kan få smittspridning, så är det också så att man kan behöva avancerad sjukvårdspersonal. Och man får också en systemisk spridning av läkemedel, vilket kan ge upphov till biverkningar. Att använda då en inhalator med ett torrt pulver i är ett väldigt accepterat sätt idag bland miljontals astmatiker och KOL-patienter runt om i världen. Och det är ett användarvänligt sätt att ge läkemedel. Man får en snabb effekt. Lungan har en fantastisk förmåga att snabbt ta upp molekyler och sprida dem i kroppen. Men det är också en målinriktad behandling. Ofta, till exempel vid astma och KOL, så behövs effekten i lungan. Och då är det också väldigt logiskt att ge den här typen av läkemedel direkt till lungan. Men de här läkemedlen, inhalationsläkemedel, är väldigt krävande att utveckla. För att kunna utveckla ett inhalationsläkemedel med ett torrt pulver i en inhalator så kräver det en specialkompetens inom flera olika områden. Man måste vara beredd på att utveckla en ny inhalator. Man måste kunna göra ett pulver som flyter fint, som har en väldigt små partiklar som gör att man kan få en väldigt fin pulverpuff som når långt ner i lungan. Och för bolag som ger sig in i detta så är det väldigt komplext att navigera mellan de olika patenten som finns både på pulverläkemedelssidan och också på inhalatorsidan. Och för vem som helst som ska ge sig in i detta så är det tidskrävande och otroligt kostnadskrävande att starta en utveckling. Och det spelar ingen roll om man är ett stort globalt läkemedelsföretag eller ett litet bolag. Vi på Iconovo, vi är experter på just detta, att ta fram ett pulver i en av våra utvecklade inhalatorer. Och vi kan hjälpa bolag att utveckla inhalationsläkemedel. Vi har 4 plattformar, inhalatorer, som tillsammans täcker marknadens behov av olika typer av inhalatorer som man kan tänkas behöva för de sjukdomar som finns. Från vänster till höger här så har vi IcoRes som är en reservoarinhalator som är vår variant av AstraZenecas gamla storsäljare Turbohaler, utvecklad av AstraZeneca här i Lund bland annat. Och vi har gjort en variant av den här som bygger på helt egna patent. Insidan är helt unik. Och det finns en del funktioner som inte Turbohalern har. Nästa på listan är IcoPre. Det är vår nyaste inhalator och den är en variant av GSKs Ellipta-inhalator. Ellipta och dess 5 olika läkemedel är idag världens största läkemedel för astma och KOL. Så det är en marknad som är väldigt intressant. Nummer 3 på listan är IcoCap. Det är en kapselinhalator.
En ganska enkel inhalator, men vår variant av den här har en väldigt robust design och är användarvänlig. Och den stoppar man i en gelatinkapsel och knäcker och inhalerar. Och Novartis har originalet på den här som heter Breezehaler eller Handyhaler. Och nummer 4 på listan är någonting helt unikt. Det är en engångsinhalator som heter Eco-One. Och den kommer jag tillbaka till senare också. Så det vi gör är att vi gör det möjligt för bolag runt om i världen att utveckla inhalationsläkemedel. De kan se oss som sin R&D unit för inhalationsläkemedel istället för att skaffa det här själv. Så vi tar och utvecklar pulver eller tar deras pulver. Och vi har en av våra inhalatorer som vi kan optimera tillsammans med det här pulvret. Och vi kan skapa då en integrerad läkemedelsprodukt på 1 till 2 år som då är redo att ta steget in i kliniska studier. Och det är läkemedelsbolaget som ansvarar för att ta läkemedlet genom studierna och sen kommersialisera produkten. Och för ett nytt originalläkemedel så kan den här processen ta 5 till 8 år ungefär. Och för en generisk produkt så kan det ligga lägre då, ner mot 3 till 5 år innan man kan registrera och lansera produkten. Marknaden för den här typen av läkemedel med torrt pulver i en inhalator ökar. Och mycket av det här ökade fokuset som inhalation har fått är säkerligen på grund av covid-19-pandemin som vi har. Vi ser den senaste 2 åren en 100% ökning av antalet projekt som sker med DPI, torrt pulver, i en inhalator. Men det har inte bara med pandemin att göra utan det har även med trycket på miljömässiga aspekter. Att man slipper ha inhalatorer med drivgas. Man har inhalatorer med torrt pulver gör att man slipper kylförvara de här produkterna. Man kan transportera utan kylförvaring vilket sparar väldigt mycket resurser. Så dessutom då så är det en förbättrad användarvänlighet för patienten. Om man tittar fram lite så ser prognosen för framtidens inhalationsprodukter ut att innehålla mer DPI, Dry Powder Inhaled läkemedel. Tittar vi idag så är de allra flesta inom astma och KOL. Men bara 2 år bort, 2024, så är över hälften av de här läkemedelsprodukterna eller projekten på helt andra indikationer som diabetes, cystisk fibros, kardiovaskulära sjukdomar, pulmonell hypertension och så vidare. Så det är en spännande utveckling som vi är med i och tar en stor del av. Vi har en långsiktig strategi som är uppdelad i 3 bitar. Det första biten är att vi satsar på att hjälpa bolag att ta fram nya originalläkemedel. Vi har identifierat 3 områden som är särskilt logiska att använda inhalation för. Det är om man vill ersätta injektioner, som till exempel i vacciner. Man kan vilja ha lungan som målorgan för att man kanske har fibros som behöver tas om hand där, eller astma, KOL och så vidare. Man kan också ha sjukdomar som behöver ges till lungan för att man behöver ett snabbt tillslag. Akuta tillstånd, det kan röra sig om akuta koronara tillstånd eller epilepsi eller allergiska reaktioner och så vidare. Och så vidare. Det andra området är det klassiska området för Iconovo där allting började för oss 2013-14 med generika. Där har vi astma och KOL, men det börjar även komma generika på fibrosläkemedel och pulmonell hypertensionläkemedel här. Och det tredje benet är den nordiska läkemedelsförsäljningen. Vi vill dra nytta av det fulla värdet av vår innovation och därför har vi även beslutat att när de här produkterna sätts på marknaden så vill vi vara den som har licensen och säljer den i Norden. Den här strategin är en välbalanserad strategi som gör att vi kommer kunna nå en väldigt hög lönsamhet i bolaget. Vi adresserar 3 helt olika typer av marknader här. Originalläkemedel, den marknaden är ju enorm. Den växer kraftigt och det är väldigt stora summor. Om man bara tittar på de indikationer som vi bedömer är relevanta för inhalation, skalar lite, så är vi ändå uppe i 1500 miljarder kronor. Det är en enorm summa såklart. Men här har vi 3 stycken samarbeten och vi har en ambition att bygga en portfölj av de här läkemedlen.
Inom området generiska läkemedel, lite mer kontrollerad storlek men fortfarande enorm. Om man bara tittar på Symbicort turbohaler-produkter och Ellipta-produkter så är marknaden värd 67 miljarder kronor. Och inom detta området så har vi 5 stycken samarbeten idag, utvecklingsavtal. Och försäljningen i Norden ytterligare mer begränsad men fortfarande en väldigt stor marknad. 4,3 miljarder kronor om man bara tittar på astmakolmarknaden i Norden. Sverige utgör ungefär 50% av försäljningen. Så det är en väldigt kommersiellt attraktiv marknad, men det finns utmaningar för bolag. Det är höga murar runt omkring den, det är svårt att utveckla läkemedlen och det är höga krav för godkännandet. Men det gör att när patentet går på de här produkterna så går inte priset ner så mycket som på tablettbehandling. När patentet på tablettbehandling går så rasar priset ofta med 80 ner till 90%. Men när patentet går på en komplex läkemedelsprodukt med inhalation så har vi mer än 20-50% i prisnedgång. Så det här är ett stort värde kvar i de här marknaderna och de är stabila länge de här marknaderna. Vår modell för att samarbeta med kunder är att vi ingår ett licensavtal med kunden. De betalar oftast en accessavgift i början. Och sen utvecklar vi mot en komplett inhalationsprodukt i ett antal olika milestones. Och när vi har nått slutet av ett sånt här utvecklingsprojekt så har vi fått betalt för vad vi har lagt ner och lite till. Så utvecklingen i sig för varje projekt når break-even. Sen går det ett tag, läkemedelsbolaget gör de kliniska studierna och förhoppningsvis så lyckas de att nå marknaden. Och då får vi en licensavgift eller en royaltyavgift på försäljningen i marknaden. Vår pipeline idag består av de här projekten. Det är en blandning av lite tidigare feasibility-avtal och större licensavtal. De 2 översta är licensavtal på ICORES med Amneal och Intas. Vi har ICOPRE som är redo för partnerskap. Vi jobbar just nu väldigt hårt med att ta den här produkten ut i världen. Och det är ett stort intresse. Så vi vill se till att vi har en partner här som är stark globalt. Framförallt stark i USA. Och där är 5 produkter som väntar på lansering mellan 25 och 2030. För ICOCAP så har vi utveckling inom 2-3 olika områden. Vi har Ultibro-generika och vi har Sebri-generika. Båda med BNC Korea. Och vi har en partner i Stevanato som tillverkar och hjälper till med försäljningen av ICOCAP. Och längst ner här så har vi ICO1 där vi har 3 av våra mest senaste projekt. ISR där vi har ett covid-19-vaccin. Vi har ACD som också är ett Lundabolag med en utveckling av ett läkemedel för astma och KOL. Och vi har Monash, ett bolag som utvecklar ett läkemedel med oxytocin för blödning efter förlossning. Så jag ska bara gå igenom några av de kanske största projekten här och de som har mest betydelse för vår framtid. Den absoluta närmsta framtiden hoppas vi kunna utgöra väldigt mycket av Amneal-projektet där vi utvecklar en Symbicort turbohaler-generika i vår ICORES. Vi har ett licensavtal med det här bolaget där vi får en royalty på mellan 5 och 10% under en 20-årsperiod. Och det får vi på en marknad som är värd 3,3 miljarder dollar idag, varav 1 miljard är i Europa, vilken är den mest uppenbara och snabbaste marknaden att ta sig in på. Den andra produkten som jag vill lyfta är ICOPRE som jag var inne på tidigare. Här har GlaxoSmithKline Ellipta och 5 produkter i den här inhalatorn. Och de är tillsammans värda idag, eller förra året så sålde de för 4 miljarder dollar och de förväntas att öka till ungefär 5,4 miljarder dollar 2026 när patentet har gått på den här första produkten, Relvar Breo. Och det här är vi ute och säljer just nu och vi vill ha en
partner som är stark globalt men också i USA för att kunna adressera den här marknaden och vara först till marknaden. För EcoOne så har vi minst 3 samarbetsavtal redan på plats. Vi har också fått ett anslag under sommaren från Bill and Melinda Gates Foundation som vi är väldigt stolta över. EcoOne är en otroligt häftig inhalator. Den är häftig för att den är så enkel och genial i sin enkelhet. Det är en enda plastbit som man kan producera till ett otroligt lågt pris. Man viker ihop den och all teknologi man behöver finns formsprutat på insidan. Det innebär ju att man kan producera läkemedel otroligt billigt i slutändan och ändå hålla fina marginaler till alla som är med i värdekedjan. Här har vi ISR med covid-19-vaccin och här har vi då en nasal variant. Vilket också visar hur vi arbetar med våra inhalatorer som plattformar. Vi kan kundanpassa dem och göra dem så att de passar på så ett bra sätt som möjligt till just det läkemedlet som vi hanterar. Vi har Alligator Pharma och vi har Monash och Bill and Melinda Gates. Lite närmare om Bill and Melinda Gates Foundation och det projekt som vi just nu utför under det här anslaget vi har fått. Vi fick 9 miljoner kronor i somras för att optimera EcoOne nasal. Och det vi vill åstadkomma är att ta fram en inhalator för antivirala behandlingar eller vacciner som väldigt snabbt kan skalas upp till industriell skala i händelse av nästa pandemi. Så man har god kunskap om en viss molekyl kommer så kan vi snabbt rekommendera en formulering och en variant av den här inhalatorn och börja producera i mångmiljonskala. Det tredje benet i vår strategi är Iconovo Pharma. Och i det här försäljningsbolaget som vi just nu är i slutskedet med att sätta upp, bolaget finns där, men vi ska också ha ett kvalitetssystem, ett PV-system. Vi ska kunna ha licens för att sälja läkemedel i Norden och det håller vi på att slutföra. Vi förväntar oss att sätta upp en liten och effektiv organisation här i Norden med 4-5 rekryteringar det kommande året. Lite mer om anledning till att vi vill göra detta. Dels vill vi göra detta för att vi har tagit fram produkten och vi vill maximera vår del av värdekedjan. Det är också vår hemmamarknad. Många av oss som jobbar på Iconovo, som jag till exempel, har varit och jobbat i Norden i snart 20 år och har en god kunskap om hur man säljer läkemedel i Norden. Men för någon som kommer utifrån så är Norden ganska komplext med 5 länder, 5 olika system. Och vi vill se till att de här läkemedlen verkligen hamnar här fort. Och om man tittar på astma och KOL så är den marknaden värd 4,3 miljarder i Norden och 800 miljoner av den här är försäljningen av Symbicort. Symbicort är ju då ett läkemedel som faktiskt redan har förlorat patentet för några år sedan. Och det finns 3 stycken varianter av Symbicort på den nordiska marknaden. Men det är stabilt och kanske till och med något ökande. En annan intressant fakta är att 50% av de här 800 miljonerna är försäljningen av originalprodukten Symbicort. Och Icores, vår variant av Icores Symbicort, kommer kunna bli den första varianten, den första inhalatorn som har möjlighet att bli fullt utbytbar mot originalprodukten. Vilket innebär att man kan få tillgång till de här 50% som originalprodukten har idag. Vi som jobbar på Iconovo är ett gäng hungriga, kunniga personer inom olika områden. Många personer kommer ifrån AstraZeneca eller andra bolag som har sysslat med inhalation. Och det här är min ledningsgrupp. Vi är 34 personer idag som jobbar och vi har precis satt upp nya kontor och nya högteknologiska labb där vi kan göra mycket mer än vad vi har kunnat tidigare. Vi har en stark finansiell position. Vi har 59,6 miljoner kronor kvar vid senaste kvartalsrapporten i kassan. Och vi har ett stabilt och långsiktigt ägande. 25% av bolaget ägs av styrelse och ledning tillsammans. Och sen har vi flertalet andra stora ägare.
Vår finansiella hävstång från nu till 2027 bygger på att vi har de här kundavtalen på plats. Men vi har en ambition om att ta 2 till 3 nya kundavtal per år. Och vi kommer bygga upp Overlook Pharma. Vi siktar på 250 miljoner kronor 2027 till en hög verksamhetsmarginal på 50%. Och till det här så har vi då en del uppsidor som vi inte har räknat in i själva målet. Bland annat då är det intressant att titta på marknadsmöjligheten vid covid-19-vaccin. Covid-19-vacciner estimeras att sälja för över 500 miljarder kronor runt om i världen i år. Ett år där vi tycker att vi har kontrollerat pandemin. Så det här är och förblir en väldigt stor och intressant marknad. Så vi har 9 läkemedelsprojekt på väg mot nya milstolpar. Mycket kommer att hända framöver. Inom nya originalläkemedel, generika läkemedel och vi har Overlook Pharma. Iconovo är idag väldigt väl positionerade för stark tillväxt och hög lönsamhet med vår modell. Och det bygger på att grundläggande så kan inhalerade läkemedel ge stora fördelar. Men det finns inte tillräckligt med kompetens bland bolag runt om i världen. Och det här är dyrt att göra, så man gör inte det. Men vi kan erbjuda 4 färdiga inhalatorplattformar och ett kompetent gäng som kan klara att ta fram en komplett inhalationsprodukt åt de här bolagen. Och vi är redan en god bit på väg. Vi har 9 samarbetsavtal och fler på väg. Och vi kommer ta oss an de här riktiga storsäljarna i turbohaler och ellipta de kommande åren. Tack så mycket. Tack så mycket Johan. För att försäkra mig om att vi har förstått vad ni gör. Ja. Så vill jag bara göra det klart att ni utvecklar de här inhalatorerna. Själva pulvret som ligger i dem utvecklas av andra som ni ingår partnerskap med. Nej, vi utvecklar pulvret också. Okay. Om kunden vill det så gör vi det. Vi har en formuleringsavdelning som kan göra de här pulverna helt själva. Och en del produkter väljer vi att proaktivt utveckla ett pulver i en av våra inhalatorer för att vi vet att det här är en väldigt stor marknad. Som till exempel Ultibro Sebri. Där har vi gjort så och sen säljer vi projekten. Men det kan också vara så att en kund kommer till oss med ett pulver som de har tagit fram och så undrar de om inte vi kan hjälpa dem med en inhalator. Och då optimerar vi så att det blir en komplett inhalationsprodukt. Och i vilken, i vilken grad bedömer du att ni kommer att utveckla pulver själva eller att en partner kommer med det? Jag tror att i ökande utsträckning så kommer det kommer vara inte så enkelt heller, utan ibland kommer kunden med det, men det är mer sällan. Oftare är att de kommer och så vill de ha ett specialpulver och då har vi jättemycket bra partners runt om i världen, både i Sverige, i Storbritannien och andra länder som är jätteduktiga på speciella teknologier som kanske behövs för om man ska göra en fin formulering av en stor biomolekyl som kanske är klistrig och klibbig. Då finns det tekniker för det, men det finns bolag som är jätteduktiga på det och då tar vi kontakt med dem istället. Så vi besitter också det här stora nätverket. Det är ingenting som vi tycker att vi behöver göra själv. Nej, okej. Jag ser att det kommer lite pålästa tittarfrågor här, men innan jag ställer dem så vill jag fortsätta ställa mina dumma frågor. Det handlar alltså om medicinteknik för er del ändå. Alltså det är inte läkemedelsutveckling där ni ska gå igenom fas 1, 2 och 3 och så vidare. Nej. Okej. Och Overlook Pharma som är ett separat dotterbolag då, det är alltså en legal struktur för egna licenser. Det är ett marknadsbolag, som kan tillbaka licensiera våra produkter och andra produkter. Ja men okej. Bra. Då kan vi gå vidare. Det var ett spännande mål ni hade där på bilden. 250 miljoner kronor i omsättning 2027. Den var uppdaterad, för när jag läste på inför detta så var det 200 miljoner till 2026. Men det kanske är,
En rak kurva där ungefär. Vi gav ut nya mål i början av sommaren. Och ett rörelseresultat på 100 miljoner kronor. Och nu pratar jag 26. Står det fast även när jag uppdaterat nu? 125 miljoner. Vi står fast vid den här höga marginalen på 50%. Och den kommer ju av att när du har royaltyintäkter eller licensintäkter, då går det ju direkt till bottenlinjen. Det är 100% profit. Men den kommer ju då mixas upp med vår utvecklingsverksamhet och vår Newbury Pharma, och någonstans där landar man på en hög nivå på 50%. När ni är där, nu pratar vi 2026-2027 någonstans, och ni drar in 200-250 miljoner kronor. Vilka produkter har ni då lanserat? Vilka produkter drar in detta? Det som vi har räknat in i den här prognosen är IKRES med då Symbicort generika som är en stor drivande faktor där. Det är även försäljningen av Ultibro i vissa delar av världen. Och sen är det ju försäljning av de här produkterna på den nordiska marknaden också genom Newbury Pharma. Och vår utvecklingsverksamhet, som jag nämnde, är också där varje utvecklingsprojekt för oss i sig går runt. Den kommer även att öka, så vi kommer ha en ökande kärna av utveckling i bolaget också som bidrar till omsättningen men även till vinsten. All right. Vi går till tittarfrågorna. Här kommer en väldigt kort som bara lyder Elipa-portföljen? Frågetecken. Det kanske du själv som förstår den. Ellipta-portföljen. Ellipta. Man vill veta lite mer om Ellipta-portföljen. Ja, världens största läkemedelsportfölj inom astma-KOL om man ser till värdet. Lite över 5 miljarder när patenten går. Den är ju då, det första läkemedlet heter Revatio här i Europa och Breo i USA. Och det patentet går 2025 och man kan vänta sig att något år därefter så kan man sälja det, för det tar alltid tid i USA. Men vårt sikte är inställt på 2025, det är då det ska registreras i USA. Och 2027 så faller patentet i Europa, så 2027 kan man börja sälja det dag 1 patentet går i Europa också. Sen kommer de här läkemedlen som Trelegy är det absolut största astma-KOL-läkemedlet. Det kommer senare framåt 2029-2030, de patentutgångarna. Så den här portföljen är ju som en... Ja, det kommer komma väldigt mycket intäkter över tid, både då utvecklingsmässigt och sen när royaltypengarna kommer in. Så att det är otroligt viktigt för Iconovos framtid. All right. Ja, det kommer också en fråga som står: hur ser ni på potentiella samarbeten? Och det är lite allmänt ställd fråga kanske. Jag kanske kan specificera den lite grann. Att när ni ingår samarbeten, alltså vilka milstolpar finns det som man ska hålla utkik efter som investerare? När ni ingår ett samarbete, vad är viktigast att förstå vad ni gör? Det ser lite olika ut på en generisk affär och ett nytt originalläkemedel. Men vi kan ta en generika affär, då är det ju att vi ingår ett licensavtal ofta direkt kring en produkt. Och då har vi en tekniktillgångsavgift eller en accessavgift i början av upplägget. Och sen utvecklar vi då genom milestones. Så det kan vara att man inte ser de här hur utbetalningarna sker. Men kommunikation sker alltid i början kring när vi ingår ett avtal och kring hur upplägget ska se ut. Och sen så är det ju såklart intressant när läkemedlen går in i kliniska studier, de här farmakokinetiska studierna. Inom nya läkemedel, originalläkemedel, så inleder vi oftast med lite mindre studier för att testa, både för vår skull och bolagens skull, om det här pulvret funkar i en inhalator. Och det kan vara lite mindre, då kanske från 6 månader upp till 1 år, där man gör en studie för att utvärdera, feasibility-studie. Du visade lite om den finansiella ställningen. Kommer ni klara er med det kapital ni har tills ni har dessa mål som du har sagt? Ja, vi har ju som för avsikt att ta in nya projekt som kommer ge oss pengar in. Vi har Icopre framför oss som är ett stort projekt också. Så att det tror vi att vi kommer göra. Ni är redo för take-off helt enkelt. Ja. Vår tid är ute. Johan, tack så mycket. Tack så mycket.
Här i Lund tar vi en kort paus, men vi är strax tillbaka ändå, och då med bolaget Alligator Bioscience.
välkomna tillbaka till Aktiedagen i Lund den 26 september. Jag heter Gunnar Vrede och är den som ska ställa lite frågor till detta bolag som ska presentera sig nu. Och det är inga mindre än Alligator Bioscience. And I am going to switch to English now because I have the CEO Søren Bregenholt here. Welcome. Thank you, Gunnar. Yes, the floor is yours. Thank you. So good morning. It's a pleasure being here presenting Alligator Bioscience, based here in Lund. We're a clinical stage phase 2 biotech company, fully focused on immuno-oncology, with a deep pipeline of best-in-class both monoclonal and bispecific antibodies. Our pipeline is underpinned by a number of interesting technologies that also will drive the future growth of Alligator Bioscience as we invent new and best-in-class molecules. We are listed on Nasdaq in Stockholm under the ticker ATORX, and we are headquartered here in Lund, as I recently said. Let me present the senior management team. A strong team is needed to take innovation all the way from idea to patient benefit. The team here represents more than a century of drug development and drug discovery and business development experience from a number of successful international companies, as you can see from the slide. Alligator has a robust pipeline in immuno-oncology led by our lead asset mitazalimab, which is currently in phase 2 clinical development in first-line pancreatic cancer, and we'll spend much more of this morning talking about mitazalimab. Next in line is a third wave of innovative immuno-oncology products called ATO66. We'll also talk more about that. And in addition to that, we have a number of very interesting molecules targeting a second asset, 1017 and 527, which are respectively at the end of phase 1 clinical development and just on the brink of entering phase 1 clinical development. The company has a significant and proven track record in being able to collaborate and generate non-dilutive income from our portfolio. I've listed a number of current collaborations here. Let me just pinpoint a few to illustrate what the company, its management, and diligent and dedicated staffs are able to do. First, we have a collaboration with Aptivo, which is a 50-50 co-development agreement where we are bringing 527 forward into the clinic. And those of you who follow the company will see that we only last week announced that the US Food and Drug Administration have allowed our IND application for this, allowing the two companies to start phase 1 clinical development later in Q4 this year. On the other hand, on the right-hand side of the slide here, you see information on our ongoing discovery collaboration with the Helsinki-based Orion Corporation, a company that is focused on building organically a pipeline of bispecific antibodies in immuno-oncology. This collaboration is important for Alligator. It allows us to use and develop our antibody discovery technologies to help Orion build their portfolio. Alligator receives milestones, upfronts, R&D costs to a total value of up to $500 million over the years to come. So, our lead asset, mitazalimab, is an antibody binding to a molecule called CD40 on cells of the immune system. These cells of the immune system, called dendritic cells, are key in educating and driving and activating immune responses against tumor cells. Hence, stimulating these cells with mitazalimab will lead to a safe, tumor-directed and efficacious immune response against the cancer type. We also target another cell type, which is important to make the cell in the tumor, in the pancreatic tumor, much more susceptible and sensible to the attack by the immune system. So mitazalimab is very well positioned to make a clinical difference for patients with first-line pancreatic cancer.
As you can see on the right-hand side, the very talented staff at Alligator Bioscience have designed and engineered mitazalimab so it, in the best way, exploit the immunology and the biology of the immune system to bind safely and efficaciously to CD40 to drive these tumor-targeted immune responses with a very good safety profile. And that is very, very important when we look at our competitors in the field. As you can see here, CD40 is a hot target in immune oncology today, with a number of biotech and pharma companies competing neck to neck with phase 2 clinical trials. There are two very important factors with these antibodies. Are they efficacious? On the one hand side, can they eliminate the tumor? And on the other hand side, are they safe so that patients can be dosed at the highest possible levels? And when you look at the comparison here, mitazalimab, our lead molecule, is both safe and efficacious, whereas most of our competitors have some sort of residual unwanted immune activation that most likely is going to limit their how high they can dose in the clinic. But mitazalimab has in clinical trials shown that it has the best safety profile to give us the opportunity to treat patients with pancreatic cancer in first line. This is a set of outcome from the big phase 1 clinical trial we did with mitazalimab. And if you just look at the right-hand side of the slide, this showed that the molecule was well tolerated with a very manageable safety profile, with very low levels of so-called grade 3 cytokine release syndrome, the most common side effect of these antibodies, something that where we are very differentiated from our competitors, and also very, very low levels of other side effects. When we take a broader look at this first phase 1 study that was completed with mitazalimab, we know that the drug is safe, as I just told you. We know that the drug leads to a clinical response in these patients that has been treated with a number of other drugs and now has seen mitazalimab as the last resort in these trials. We saw a so-called disease control rate about 38%, which we believe is impressive in this first clinical trial setting, a trial that was reported some time ago. The PK, the half-life of the drug, was as expected, and what we also saw from this trial was that the drug was pharmacologically active, activating both so-called antigen-presenting cells, as I discussed in the beginning, the dendritic cells, leading to an activation, as you can see in the middle panel, of the cytotoxic T cells, the cells that are actually killing the tumor, and also to the third and very important part of the immune system, the macrophages, that are making the tumor more susceptible to immune attack. So basically, the phase 1 trial with mitazalimab showed that the drug was safe and that it worked as we had designed it to do. That led us to initiate a phase 2 clinical trial in pancreatic cancer. Why did we choose pancreatic cancer? First of all, it's a horrific disease with a significant unmet medical need. The 5-year median survival is less than 10%, meaning that if you get diagnosed with pancreatic cancer, there's less than 10% likelihood that the patient is alive 5 years later. The median survival time is around 6 months. So I guess we can all relate to the fact that here we need new drugs, in addition to the chemotherapy that is the only available drug for these patients. When we look at what these patients are provided or what they are presented with in the clinic, it's basically 2 different chemotherapy reagents. One regime is called FOLFIRINOX, which is the most efficacious, but also the regime with the highest and most severe side effects. And this is only given to the most fit patients when presenting in the clinic. And then there is another regime that is given to the rest of the patient, a regime that is less efficacious. So Alligator's strategy has been to combine our drug with the
the most efficacious drug that are out there, FOLFIRINOX, to ensure that we get a chance to treat the patients that are most likely to respond, the patients that get the most efficacious chemotherapy, and thereby leveraging the fact that we have a safe and very efficacious drug. And what you can see from this trial is that this study, which is recruiting at 3 countries in Europe, Spain, Belgium, and France, we initially tested mitazalimab in two different doses, 400 micrograms per kilogram and 900 micrograms per kilogram, to ensure that we balance the safety with the efficacy of the drug. And that first part of the study allowed us to continue with the 900 microgram per kilogram dose. So we are now in the second part of the study, enrolling patients, and as we have previously updated the market, we expect to read out interim data, futility data from this trial by the end of Q4 this year. So a very, very exciting time for Alligator and a potentially company transforming data point coming out towards the end of the year. And from that point on, we will continue to recruit and finalize the trial. If we just take a look at the data that came out of this first part of OPTIMIZE-1, the phase 2 clinical trial in first-line pancreatic cancer, it showed that the drug was safe, as you can see in the middle part of the table down there, that the drug at 900 microgram came out with a safety profile, also in combination with chemotherapy that corresponded to what we saw in phase 1. So the drug is safe and well tolerable. What we also saw on the upper right-hand side of the slide here is that the drug is also pharmacologically active in combination with chemotherapy, thereby confirming the key hypothesis going into this trial, that we have an efficacious and safe drug that is likely to work in combination with chemotherapy. And as you can see from the upper left-hand part of the slide, that of the initial 6 patients that were treated, 4 of those patients were still on drug at this very early cutoff point in March earlier this year. So these data was, even though that they were generated some time ago, were recently released at a conference in the US approximately 2 weeks ago. So OPTIMIZE-1, safe, well tolerable, and pharmacologically active in first-line pancreatic cancer patients, a disease with a significant unmet medical need. Now, if we look at the commercial outlook for a drug like mitazalimab, and we use the existing drug price for chemotherapy as an anchor point, if we use the response, a median overall survival, how long time are patients on the drug with FOLFIRINOX of approximately 11 months, we believe that if we can add 2 to 3 months of median overall survival to these patients, then the drug is clinically relevant and also commercially relevant. And depending on the market penetration, we expect that the mitazalimab will represent a commercial opportunity of between $1.5 and $3 billion at peak sales for Alligator and a potential pharma partner. How does OPTIMIZE-1 look from here? As I said, we are reading out data by the end of the year from having analyzed 23 of the patients in the trial. Basically, if the response rate, the number of patients that actually see a response in the tumor, is between 30 and 50%, we will continue the trial as planned. But if the drug is efficacious and responds to a response rate of around 50% of the patients, which is significantly more than chemotherapy alone, which is approximately 30%, then we see an opportunity to engage regulatory agencies and see if we can accelerate and expand OPTIMIZE-1 to become the basis of an accelerated approval of the drug
which will of course start to reveal or release the commercial opportunity of the drug somewhat before if we have to go into a pivotal phase 3 trial. So a great outlook for mitazalimab and Optimize-1. Let me shift gear to the next level of innovation in Alligator, still building on CD40, where we have a significant amount of knowledge and expertise, and linking that with the ability to clone, generate, and develop bispecific antibodies that the company has developed over the years. We present the Neo-X Prime, which is a new concept, a third generation CD40 bispecific antibody that does the exact same thing as I talked about for mitazalimab, activating the immune system, activating the dendritic cells, but at the same time engaging the immune system even more by binding to parts of dying tumor cells and allowing the immune system to take this material up and educate the T cells in the tumor, recruit new T cells to the tumor, driving an even stronger immune response in the tumor. And let me just show you an example here and a little bit of science. I think we all have to acknowledge this is really what's behind all of this, a lot of hard work in the labs. But if we look at this, I think we can all agree, if we look on the upper right-hand side of the graph here, where we have treated mice that have a tumor, and you can see from the green line there that this new molecule is very, very efficacious in eliminating tumors from these mice. And in this, we have built in a number of safety switches, so we ensure that the drug is safe and efficacious only in the tumor. And I'm looking forward over the next couple of years to update you regularly on 4066 and other molecules that we have generated with this platform, because we believe that this is the next big wave of antibody innovation. Let me just spend the last 1 or 2 minutes on the other part of the portfolio, 41BB. This is a molecule on the other part of the tumor immune system, the T cells, and both molecules here are designed to selectively activate these cells within the tumor. Our first of these antibodies is 1017, and I'll show you a couple of data there. Here we are in the process of wrapping up our phase 1 clinical trial with this molecule, and I'll show you a data just in a second. And on the other hand here, we have a bispecific antibodies 527, which bind to this specific molecule, and then is also tumor targeted, like we discussed before, by binding to molecules selectively expressed in the tumor. These molecules are very interesting. We see a significant third-party or partner interest from these molecules, and we believe that these molecules will provide transactional opportunities in the near to medium term. 41BB, as I said, 1017 is in late-stage phase clinical development. It's a first-in-human trial running at sites here in Sweden. It's in advanced solid cancer, so all different types of tumors. It's the only molecule these patients receive, so it's single agent. And basically what we see is that 45% of the patients that we are treating with this drug in this single agent setting actually have clinical benefit from the drug. And when you can see from the graph here, you'll see a number of patients that have received the drug for more than 1 year. And I must say, I'm pretty impressed by this. This is not something we see every day in these heavily pre-treated patients. We are in the process of wrapping up this phase 1 trial and look forward to update the market on those clinical data in the near term. So if we just look at Alligator from in a little bit in a summary, a mid-stage clinical biotech company currently in phase 2 clinical development with mitazalimab, a best-in-class CD40 agonist in pancreatic cancer with a significant unmet medical need. A number of additional long-term growth opportunities. I
talk briefly about 4066, our bispecific CD40 antibodies, 1017. What I did not talk about was our underlying differentiated antibody platforms. The company has a proven track record in identifying, negotiating, and operationalizing partner agreements. I gave you a couple of examples there. And we have a number of attractive upcoming news flow over the next, let's say, 3 to 24 months. And with this, I say thank you, and good to see you here, Gunnar. Thank you very much. Thank you very much. You too, Søren. I was wondering with mitalassimab, that's the way... Mitazalimab, yeah. Mitazalimab. Yeah. You address pancreatic cancer, which is like the most severe and hardest type of cancer to treat. Yeah. Was that the cause of aiming at that particular cancer form, or was it like you had a molecule that happened to fit that cancer form? I think either or both, and so mitazalimab and CD40 is from a mechanistic point of view very well suited to pancreatic cancer. As I said, pancreatic cancer is a very dense tumor with relatively few immune cells, but a lot of so-called stroma, so that sort of connective tissue in the cancer, and it's very dense, so it can't really get the chemotherapy in there. And mitazalimab works on parts of the immune system that makes the tumor more loose and permeable, and at the same time it activates the dendritic cells in the tumor to activate T cells and recruit T cells. So we believe that it's the best way of activating the immune system in pancreatic cancer. So that's one thing. That's the biology. Then on the other hand, when you look at the patients, there is a significant unmet medical need. And then the third one is when you have a chance to test your drug in first-line patients. So these patients come into the clinic, the ever first drug they see is mitazalimab. So these patients probably have the best immune status. They're probably the patients that are most likely to respond to an immuno-oncology drug like mitazalimab in combination with chemotherapy. So when you bring these three things together, then pancreatic cancer is the first choice. All right. I'm asking because I'm not a biologist, and I think a lot of viewers are not either. Yeah. And this molecule, does it have potential to treat other cancer forms as well? I know that mitalassimab is designed for this one, but as an API, but the molecule... Yeah, but absolutely, and we are, and we updated the market on that at our last quarterly report. We are in the process of getting ready for a second phase 2 trial in a different tumor type. We have not revealed what tumor type, but I can say so much that it's different from pancreatic cancer. It's more inflamed. That was the secret white line. That was the secret white line. I wonder what it was. Yeah. So you're absolutely right. The potential of a drug like mitazalimab is significant. We, of course, as a company with the limited resources we have to start small and then expand as we see data coming into to the company from these trials. So when are you going to reveal what indication this before the end of the year? Before the end of the year? Before, okay. I mean, we are in the process of, as anybody would be at this point in time, discussing with the FDA. And once those discussions are finalized and we have sort of the conclusions from those discussions, we will reveal to the market what we are planning to do in more detail. And it's preclinical phase in that one, right? No, that would be a phase 2 trial as well. The secret one? Yeah, that's the same molecule, just another trial. Yeah. Okay. Then the small green one. What? Yeah. Why do you keep that secret? Since you tell us about the pancreatic cancer indication. Because we need to have clarity from the regulators on whether they agree with the design that we have done and the outcomes, and so it's just to give ourselves a little bit of silence while we work. All right. Yeah. All right. How is your
clinical trial going? Are there? I mean, there has been a pandemic. It has affected every company of this type. Yeah. And, That's a very good question. When I joined Alligator in June last year, we were behind. We hadn't actually even started the trial. So we started the trial somewhat late in end of Q3 last year. Now we are actually recruiting ahead of schedule. And we promised the market a year ago that we will come with data by end of Q4. And we're going to do that. So we are just recruiting as we should. So we have actually not been affected by that. Mm-hmm. Okay, good for you. Yeah, good for the patients. Yes. And you mentioned the market size. Yeah. Again about mitalasumab. Mm-hmm. And it varies from potentially 1.5 billion US dollars to 3. I mean, given that you are going into license agreements and things like that, how much will there be left for you? In a license agreement with mitazalimab, I think when you are at the end of phase 2, you see deal sizes when you look at molecules like this between $50 to maybe $200 million upfront. So that's what you get at hand. Significant milestones, and then around maybe 20% royalty of the net sale. And so to count on you, you count 20% of these market size. Yeah, roughly, yeah, very roughly. And I think it's of course important to understand that taking mitazalimab to the full potential. So this was only pancreatic cancer, and you asked the question, are there other indications? And I would say definitely. And then it becomes a question on, is this something Alligator does best on its own, or do we do it best with a partner? And I think everybody, if you look out there at other companies like Genmab and what have you, you will see that getting a pharma partner on board that have the muscle to both expand the clinical trials and actually have a sales force, then 20% of a lot becomes much more than 100% of not so much. Yes, of course. So I think that's the arithmetics that we're doing here. Mm-hmm. We have a viewer question, a very basic one. When will you break even? Yeah, that's a difficult one to say. Can you name a decade? Yeah. Sorry, that was. Hopefully this one. We are still early in this decade. It of course depends on if we make a deal like the one that we just described. If mitazalimab is successful, then it can be pretty fast. Otherwise, it's like other biotechs. Then it will take some time. Do you dare to narrow it down to? No, I think that no. Okay. Being mid phase 2, I think that would be reckless of me. And not very trustworthy. Yeah. Another viewer question is, what's the biggest challenges going forward? But having a strong discovery engine, having a very, very strong operational engine and clinical development engine, what the biggest challenge that we are all facing right now is the global financial markets. I think we all have to agree on that. We have to focus our resources. We have to do the right thing every time and not spend a dime more than needed. So that's I see as the biggest challenge. We are exactly where we should be with the organization. We have the right people, we have the right projects, we have the right technologies, we're doing the right thing. So external factors are the biggest hurdle going forward. So how is the financial situation right now? In the world? No, in your company. No, but we are moving forward. We expect to see good data in Q4, and then we will assess the financing situation based on that in Q1 next year. Right now, we are in good territory, and we are coming out October 20 with our Q3 report. There will be more update there. But given the timeline, your pipeline, and your cash,
you will need to make another rights issue, right? At least some sort of financing event within the foreseeable future. All right. Søren, thank you very much. Gunnar, it's been a pleasure. Thank you. Thank you. Och jag går tillbaka till svenska och tappar mitt papper därför att då måste jag hämta upp det. Ursäkta mig. Alldeles strax så kommer bolaget Expression. Välkomna tillbaka. Hej, välkomna till Aktiedagen i Lund med Aktiespararna den 26 september 2022. Jag heter Gunnar Vrede och ska ställa lite frågor till det här bolaget som kommer nu, och det är Expression Biotech Holding med vd Bent U. Fransen. Välkommen. Tack. Och jag lämnar ordet till dig. Tack så mycket. And I have to switch to English immediately so you can all understand me. My name is Bent Fransen. I'm the CEO of Expression Biotechnologies, and I'm here to present the status of the company and the growth opportunities ahead. Initially, we have a disclaimer here, the usual disclaimer, which I'll let you read in details about our forward-looking statements here at this presentation. We'll publish this presentation afterwards on our website. Expression Biotechnologies is a biotech company with an advanced pipeline within vaccine development, within infectious diseases and oncology. We have a very strong IP position on our technologies that support our pipeline development. We have a unique protein production technology and a unique vaccine development platform, which constitute the two leading assets in our pipeline. And our pipeline is now, since earlier this month, in a phase 3 stage level, which is a great appreciation of the work we've done so far in the company's 12-year history. We've made more than 500 proteins using our protein production platform with a very high success rate if you look at other protein expression technologies out there. We address the global vaccine market, which has grown extremely the last couple of years, obviously due to the COVID-19 pandemic, but we are in a sweet spot with this market focus. Furthermore, we are progressing our pipeline towards further key catalysts, further de-risking the company's pipeline. We have, as I mentioned, the COVID-19 vaccine now in phase 3, potentially in a commercial stage by next year. First, very briefly about the technology platforms that we apply. To the left, you see our Express platform, which is basically an insect cell-based technology that was the foundation of the company back in 2010. We have strong IPR revolving this protein production technology. We can make complex proteins using these insect cells, and that's what we've been doing for the first 10 years of the company's lifetime for clients. Since 2020, we have applied this technology in our pipeline focus. To the right, you have a unique virus-like particle technology. This is a technology that was invented at Copenhagen University and placed in a company called AdaptVac, which is a company that Expression co-founded in 2017. We own 34% of this company today. The combination of the virus-like particle technology and the protein production technology makes a very
applicable vaccine platform, and this we have already good evidence for in our pipeline. So this is how we show our pipeline today. Our two lead assets, the coronavirus vaccine, which just, as I mentioned, started phase 3 this month. And secondly, we have the breast cancer vaccine project, which is in preclinical stage. And these two pipeline assets use the technologies that I just described. So we make, in the coronavirus vaccine, we make the SARS-CoV-2 antigen in our Express platform and couple it to the VLP. In the breast cancer vaccine project, we make the HER2 antigen in our protein expression system and couple it to the VLP. And we have progressed on both of these assets over the year, or this year in particular. We are now beyond our preclinical in vivo proof of concept with the breast cancer vaccine, which I'll describe to you more in details. In the essence of time, I will not have that much to say on the influenza and the malaria vaccines programs, except these apply only, so to speak, our express protein production technology and apply various adjuvant technologies to address the vaccine applications here. And furthermore, just mentioning with the malaria vaccine projects, we are involved in a handful of various malaria vaccine projects. 2 of these are actually in clinical stage, furthermore supporting the Express platform as a regulatory validated protein production platform. So with respect to the breast cancer candidate, we call it ES2B C001. We in-licensed it from our Adapvac company 2 years ago. We are addressing a market which today is characterized by monoclonal antibody treatments, which have a more than $11 billion turnover, and 2 of the lead products here are Herceptin, also known as trastuzumab, or Perjeta, also known as pertuzumab. These monoclonal antibodies, however, come with some drawbacks. For example, breast cancer patients can develop resistance over time towards the monoclonal antibody treatments. There is a potential heart-related side effect as well. And then the administration is rather cumbersome and expensive with frequent visits to the hospital. And all of these drawbacks expression is addressing with our ES2B C001 breast cancer vaccine. We have communicated very exciting preclinical proof of concept data in December last year, in January this year, and again in May this year. We have consistently shown very exciting preclinical proof of concept data. To the left, you can see data coming out of the research collaboration that we have with University of Bologna, where all of these preclinical studies take place in state-of-the-art animal models. And you can see on the graph that if you have 3 groups of mice, a control group, which is the black line, a green group, which is our vaccine ES2B C001 without an adjuvant, and the red line ES2B C001 with an adjuvant, you will notice that our vaccine actually can inhibit growth significantly. With an adjuvant, we're actually able to block the development of tumors completely. To the right, you also see encouraging data in a survival animal model. And here you will see that mice treated with ES2B C001 with an adjuvant compared with mice that are not treated. The mice that are not treated will eventually die in the course of 32 weeks. And those who are treated with ES2B C001, there was 1 out of 20 mice that didn't survive, but it, according to our investigator at University of Bologna, had nothing to do with the vaccine itself. So this is very encouraging. And again, we also documented the ability to treat resistant cells. To the left, you see an in vitro analysis where you can see in trastuzumab resistant cells that our vaccine, shown with the red bars, is actually able to inhibit growth as well in an in vitro assay. Again, to the right, another
proof of concept trial that also saw the development of metastatic lung cancer nodules in mice that either were not treated, as in the control group to the right, or with our ES2B C001 without an adjuvant and with an adjuvant. And again, you see a very strong vaccination efficacy. So we are very encouraged with this project, and this is the project that we spend most time on these days. We progress as planned. Now we have shown preclinical proof of concept, and we had in January this year a meeting with the authorities in Denmark to lay out the plans that we had for this to move into clinical trial, and got feedback that showed that we can do this, move into a clinical phase 1 trial in 2024. And next steps are really to scale up on the manufacturing side, as well as continue with the preclinical trials, now with an emphasis on showing safety. On the manufacturing side, we are very pleased that we have the manufacturing set up in place. We have done that this year, making service agreements with the manufacturers that can produce to a GMP scale the HER2 antigen, as well as the VLP, as well as making the coupling. So this is going ahead as planned. On the preclinical safety side, we have also an external partner supporting us, a well-known preclinical contract research organization. We have a master service agreement with that organization made this year, and we are now conducting preclinical safety in 2 animals, as was advised by the authorities in Denmark. And we have begun those, and we are ahead. We have the in vivo part of the rodent safety study carried out, and we expect the final report to be ready here by the end of this year. A few words about the COVID-19 vaccine, which I acknowledge is a very important value contributor to the company. We are in phase 3 now, thanks to the licensee, Bavarian Nordic. Just a little bit of background. Bavarian Nordic, they in-licensed the COVID-19 vaccine in 2020, and they are now sponsoring the clinical development towards commercialization. And they, earlier this year in the spring, they announced very good proof of concept data from their clinical phase 2, which basically supported the evidence that ExpreS2ion and our partners making the preclinical and clinical phase 1 data also showed. So there's a very strong boosting effect on this vaccine across all variants of concern. And we see very high levels of neutralizing antibodies that also indicate a potential longer duration of protection. So Bavarian Nordic earlier this month have just begun the clinical phase 3 trial, which financially is supported by big funding from the Danish state. They are going to enroll 4,000 people in this study, where they're going to compare the vaccine with a messenger RNA vaccine, specifically the Pfizer-BioNTech Comirnaty COVID-19 vaccine. So they're going to show, we hope, non-inferiority towards the Comirnaty vaccine. They have the manufacturing set up in place. And furthermore, Bavarian Nordic have communicated that they expect headline results towards the end of this year, and actually plans a rolling submission of this to the authorities and a potential commercial status in 2023. Very important upside for ExpreS2ion Biotechnologies. The licensing setup revolving this project is such that the 2020 licensing agreement is between AdaptVac and Bavarian Nordic. And as you know, ExpreS2ion holds a 34% ownership of AdaptVac. So that's a very important ownership of the potential cash flow coming into AdaptVac. AdaptVac are eligible to receive, in addition to the €4 million which they received in 2020, a signing fee,
they're eligible to receive up to 136 million euro in development and sales milestones, which are more and more near term, as well as single to double-digit percentage royalties of Bavarian's revenues. At the same time, ExpreS2ion has a license agreement with AdaptVac because our production technology for the antigen is in the final vaccine. So we have allowed, by a licensing agreement with AdaptVac to license this candidate to Bavarian Nordic. And we can receive up to 2 million euro in commercial milestone payments and a lower double-digit percentage of AdaptVac's royalties. And let me highlight again this 34% ownership of AdaptVac, which of course is a very valuable asset. ExpreS2ion Biotechnologies did a rights issue in the spring, and I want to appreciate and thank again to the investors who participate in this. We have a good cash position now, as you can see in this overview. In fact, by the end of the first half of 2022, we had the highest cash position ever. And that's going to support our ongoing development towards the clinical trial in 2024. Our shareholder composition is depicted here. I want to address the fact that we have had an enormous growth in our shareholder base in the last 2.5 years. We have grown from approximately 1,000 shareholders, which were more than 90% based in Sweden, to now around 14,000 shareholders, which are, let's say, 45% based in Denmark and Sweden. And we have more investors coming in from non-Scandinavian countries. So we are growing also on that aspect. Also want to highlight the development in ExpreS2ion's market value over the course of the COVID-19 pandemic. This is a graph showing both ExpreS2ions in the thick line as well as peer companies, which are dashed lines. If you have an index from 1st of January 2020 being 1, and then you see across up until now how these companies have performed over the last 2.5 years. The reason behind this is that in COVID-19, of course, those companies that were developing a COVID-19 vaccine got a lot of attention. We have been in the center of the hurricane in 2020 and 2021, and it's been very exciting. I am super excited that we are progressing on the COVID-19 vaccine. I'm super excited that Bavarian Nordic, which is a pure play, global, very commercial-oriented vaccine player, that they have the exclusive license to this product opportunity and can progress as well. But you can also see the attention over 2020 and 2021 have waned. And now with the current world situation, I think not only in the biotech sector, but also across all industries, that there is a negative environment in the general stock markets. Nevertheless, if you look at our market value today, I just want to emphasize that we're still a growth company if you look at where we were before COVID-19, and in particularly where we were when we started our strategy about focusing on pipeline development, which is only a 2.5-year-old strategy, and we still have a good return on investment on that sense. Finally, let me address our key catalysts as we move forward. With respect to the coronavirus vaccine project, we are very much dependent on Bavarian Nordic's progression on this, of course. So far, they are progressing very well. They have just initiated the phase 3 study, as I mentioned, this month. And as I mentioned, we'll see initial results from this trial towards the end of 2022, and then they will initiate a rolling submission next year, and hopefully there's a market launch even next year, allowing for a cash flow contribution, which we are still not daring to include in our projections.
With respect to the breast cancer vaccine project, we have done our preclinical proof of concept evidence, and we are now moving ahead with GMP manufacturing and preclinical safety studies, and hopefully we can file a clinical trial application before the end of 2023, so we can start the first clinical trial in 2024 and move further with this project. And with influenza and malaria, I'll just conclude that we are progressing as planned. So, thank you very much for your attention. Thank you very much, Bent. Let's see now. When I read your annual report, you say that the goal is to establish expression as a global standard for production of protein-based vaccines. Then I think now when you have been speaking about the COVID vaccine, breast cancer vaccine, and then malaria, that is a kind of another project. Is it the method you are selling or the actual protein and developing? Can you explain to us? You could say in the first 10 years of the company's lifetime, it was more the method. So we provided services to clients who wanted us to make their proteins with our method. So since January 2020, we are focusing on pipeline development, where we take our method and make our own vaccines. And this is what we do, in particularly with the COVID-19 and the breast cancer vaccine projects. We apply our method, and we have ownership in these assets. So we create value by having these pipeline assets. The method is applied also in the influenza and malaria vaccines, but here I would say it's more partner-based and more academically driven projects. So we're not that much in control, to be honest, about these projects. Okay. But still, there's like two business models here. We have said, since we started on this strategy, that we maintain a business model with developing new pipeline assets, as well as still keeping clients happy. However, we do not spend money as we did in the past on promoting our service business. We channel the proceeds that we have into our pipeline development, where we can create the most value. But we are not going to say no to recurring clients. We still serve clients, and if new clients come and we can see a revenue potential, we will do that. But in effect, it means that when it comes to our top line, we cannot project, as we did in the past, with the same top line growth on the revenues from the service business. It's a very nice upside that we have, and I don't think other biotech companies that develop a pipeline have a revenue potential through actually also service offerings. We still have that, but since we don't promote it, it's also actually difficult to forecast the top line on that. I see. Then did I hear you correctly when you said that you expect top line results from the COVID phase 3 in 2023? Or? I'm using the exact phrasing as Bavarian Nordic that they use. Top line results towards the end of 2022. End of 2020, okay. What does that mean? I think they are approaching a point where they have results from the phase 3. It will mean a Christmas present. I can only hope, but as I said, I do rely on Bavarian Nordic. On the other hand, if I may be a bit critical, how is the demand for another COVID vaccine? I'm of course very biased when I reply to that, but I think there is a demand for a protein-based vaccine, which is easily administered and handled as well. Bear in mind, we have shown stability in temperatures up to 40 degrees plus. Messenger RNA vaccines have very expensive cold chain logistics and can only be handled in -20, even to -80 degrees Celsius. So we have a very stable protein vaccine in that respect. And the potential durable protection is super important to highlight as well, which is, we know from the messenger RNA vaccines, we have probably all had COVID-19, even though we've been vaccinated with these vaccines. So I think that speaks for itself. Fair enough. Okay, I will try to put the next question in an understandable way, but it's a bit complicated.
The COVID vaccine is tested in phase 3 by Bavarian Nordic. And the license lies in the company AdaptVac, APS, which you own by 34%. Correct. And the company NextGen owns 66%. Yes, that's correct. And as I understand it, you sold 16% to AdaptVac, in AdaptVac to NextGen, and in return got 100% of the breast cancer candidate. That is correct. Why did you do it? We're talking about negotiations that started just before the pandemic was actually announced back in March 2020. We were in negotiations where we got an option to license in the breast cancer vaccine project from AdaptVac that we announced in February 2020. And part of the negotiations included that ownership divestment. I think it's difficult to assess in hindsight. Of course, there's a lot of value in AdaptVac in itself, given the fact that now we already have a phase 3 stage asset. It's good for both AdaptVac and Expression. But yeah, yes. Sorry. No, I just want to say that we have that 34% ownership, and that's very important. Of course. Yes. It's just when I look at it from the outside, it looks like you, you have 100% of the breast cancer candidate now, and you sold a bit of the COVID vaccine. Means you believe more in the breast cancer candidate. At that time, we had hardly started the COVID-19 vaccine. Remember, we announced the COVID-19 vaccine in the first week of February 2020, which is fantastic when you think about it now, that we dared to enter that field. And then later that month, we announced the option to license agreement with AdaptVac. So there's a bit of timing there. But overall, we are now actually focusing on the breast cancer vaccine project, which is also bringing in the capabilities in Expression when it comes to preclinical development and clinical development and regulatory affairs. So that's super good. Okay. Time is running, and I just assume that we will get good top-line results from the COVID vaccine now, up to around New Year. Are you, so to speak, home financially then? That's a really good question. The reason that we just did a rights issue in the spring is that we were not sure if there would be a gap in 2023 where we would still not have access to the cash flow coming in through the COVID-19 vaccine. And so we're very pleased with the investors actually supporting us in closing that gap and de-risking our pipeline going forward. Let's see in 2023 how the phase 3 vaccine project goes with COVID-19. It's an interesting opportunity. That's what it's I can say. Very interesting. Well, Bent, thank you. I wish you very good luck. Thank you very much. Och jag återgår till svenska och vi tar en kort paus här och återkommer med bolaget Hansa Biopharma.
Hej och välkomna till Aktiedagen i Lund med Aktiespararna den 26 september 2022. Jag heter Gunnar Vrede och ska ställa några frågor till det här bolaget som kommer att presentera sig nu. Ni är också varmt välkomna till att ställa frågor i chatten där ni tittar, eller ni här i lokalen också. Den som presenterar Hansa Biopharma är Klaus Lindahl, Head of IR at the company, and you will keep this presentation in English, right? I'll do it in English, but afterwards we can also take questions in Swedish if necessary. All right. The floor is yours. Thank you so much. Good morning and welcome to this presentation, and thank you so much for inviting me. I'm very pleased to be here today and present at Aktiespararna. So my name is Klaus Lindahl and I'm Head of Investor Relations at Hansa since 3 years back. Before I continue my presentation, I always need to of course make you aware of my forward-looking statement. So of course you need to make discounts when we are talking about future statements. So for those of you who don't know Hansa Biopharma is a commercial stage biopharmaceutical company. We're actually based here in Lund, just across the street, and we have actually obtained our first conditional approval in kidney transplantation, which was received some 2 years back, and we're now starting to commercialize in select markets. Beyond an organization and operation here in Sweden, we have also expanded our presence in Europe and in the US, as we have now started the commercialization in Europe. We have a broad pipeline in both transplantation and in autoimmune diseases. And now with the conditional approval, we have turned into a commercial stage pharmaceutical company. We are roughly 150 people. Half of them would be here in Lund. And the average tenure within life science is around 20 years. So a very experienced organization. More recently, we raised, we got a new financing with NovaQuest, a $70 million non-dilutive financing, which will extend our cash runway through to 2024. We have a market cap of roughly 3 billion Swedish krona, and we are listed here on the stock exchange here in Stockholm. So Hansa has actually seen a lot of achievements, good progress over the last 15 months. So among others, we have made 3 partnerships. We have made a partnership with argenx, where we are exploring the potential for combining our lead technology in imlifidase and argenx technology, which is an FcRn inhibitor, efgartigimod, to see how we can potentially enable more therapeutic use, more value in some of the, especially autoimmune diseases, where you need an acute treatment and a treatment afterwards for maintenance, keeping down the IgG levels. Also, we have done a commercial partnership with Medicine Pharma based in Israel, and Medicine will be our distributor in select Eastern European markets, as well as in Israel. And then in the beginning of this year, we also did a second partnership within gene therapy with a company called Aspire, which is owned by Bayer. And the idea here is that we are exploring, or we are investigating our technology imlifidase in potentially enabling Aspire's gene therapy in a disease called Pompe disease. This is the second partnership within gene therapy. As some of you may remember, we did a first partnership within gene therapy with Sarepta Therapeutics 2 years back, involving 2 indication areas, Duchenne muscular dystrophy and limb-girdle muscular dystrophy. And I'll get back to that in a second. Then we have also seen very good progress on the market access side. We have obtained pricing reimbursement in a number of markets, namely some of the larger markets, Germany, UK. We got a positive recommendation from NICE just before summer. We got an early access program in France early in the spring. And more recently, we have also obtained pricing reimbursement in Poland. So a lot of good progress on the market access side, which is, of course, necessary for a drug like imlifidase to enable transplantation. If we go a step back
and talk about the features, the mode of action of our technology, then imlifidase stems from or originates from a bacteria, Streptococcus pyogenes. And what it does is that after a 15-minute infusion, it cleaves IgG. IgG is 80% of our immune system, and it does that very fast and effectively. So basically, after 15-minute infusion, you see that your IgG level is almost inactivated. It's reduced to below detectable level, which you can see here on the right-hand side of the slide. So very, very effective, very, very rapid action from our technology. And this is relevant in a number of different situations. So when you suffer from an immunologic attack, like in an autoimmune disease, or to potentially enable transplantation, like we now have approval for in kidney. So a very useful drug for monophasic diseases. If we talk a bit about the potential indication universe for our technology, then imlifidase, our lead technology and approved candidate, it has relevance in a number of different areas, as I mentioned before. So we see ourselves as a platform. So we have tried to depict here that there are like 4 different buckets where our technology, our current technology, has relevance. So in transplantation, it's both pre and post. So to enable transplantation, but also to avoid potential rejection episodes where patients, for various reasons, start to see an organ starting to be rejected. Then the idea is that you can neutralize that attack. And beyond kidney, we also, I mean, it could be relevant to look into lung and heart, but of course kidney is the largest indication within transplantation. Then if you go to the left hand corner, you can see this is the acute autoimmune disease space. Autoimmune diseases, I mean, is a very large indication area. There are more than 100 diseases in that indication area. And we are relevant in the more acute ones, like Guillain-Barré syndrome, like anti-GBM. And we have, right now, we have published very encouraging data from a phase 2 program in anti-GBM, which is an ultra-rare disease, maybe impacting 1.5 patient in a million, but patients who today cannot really or see any approved drugs. So where the standard of care is plasma exchange, where it's very ineffectively, and we have seen that 2 out of 3 patients we have been treating, they can achieve dialysis independence. Whereas normally it would be up to 70-80% of these patients who would progress into dialysis or even lose or even die, I mean, lose their kidney within 6 months. So very, very encouraging data that we can actually show the opposite, that patients survive and in general do good again after treatment. Gene therapy, we touched upon before. We have 3 indication areas still in preclinical phase with Sarepta and AskBio. And then the 4th bucket is within oncology and new therapies, where we have started to explore hematopoietic stem cell transplantation, also known as bone marrow transplantation. So this is a new area we're looking into. To the right-hand side, you have our next generation of enzymes. So this is where we're trying to enable repeat dosing, which is more suitable for chronic diseases. And here it's a new set of enzymes we're looking into where you can, in cases where it's relevant, keep down the potential occurring flares. If we just to spend 1 minute on our business model, then to the left-hand side of this slide, you can see our IgG enzyme, IgG antibody cleaving enzymes. So this is our growth engine. This is what we are set out to do. So as we develop new enzymes for new pharmaceuticals, we try to, or we anticipate to control the various value chain components until commercialization, but not necessarily that we own them, but at least control them. And as we approach commercialization, we have 2 strategies. So first and foremost, we expect or we anticipate to build up our own commercial infrastructure within transplantation and autoimmune diseases. We believe this makes sense because the target or audience
is fairly small. So if you look at the number of transplantation clinics in Europe, it's actually quite few who actually do these kind of transplantations. So going to Norway is only one clinic in Oslo. Same in Finland, one clinic in Helsinki. Sweden, you have 4 clinics. In Denmark, 3. In Germany, you may have 30 clinics, but 5 of them would be leading centers, which we are targeting. So this is our strategy to address those markets with our own commercial infrastructure, with our own territory managers, and then keep the majority of the value capture ourselves instead of going through a partner. When it comes to gene therapy and oncology, the strategy is somewhat different because we are not the lead asset here. We are reliant on another technology, for instance in gene therapy or in oncology. We are more like an enabler. So here it makes sense to go through a partner, of course. As I started out saying, we have now the first approved product in Europe, Idefirix, commercial name for imlifidase. And the approval we got, or the label we got, is based on 4 phase 2 studies, where we have shown that we have enabled kidney transplantation in 46 patients, so 100% efficacy rate, and it's a safe profile we have on our drug. And this label, there's not really any current therapy today other than sit on the wait list and waiting for an available organ. And these highly sensitized patients who are incompatible for a donor, so this is the label we got, make up 10 to 15% of the kidney wait list today. So it's actually a rather large number. And this is depicted in the orange square to the right upper corner. And if we should try to translate this group of highly sensitized patients into an addressable market population for Hansa, then roughly 170,000 patients are today kept on the wait list across US and Europe. And if we apply this 10 to 15% to that wait list, it would be roughly 20,000 patients who would be relevant for us. But since organ availability still is a limiting factor for organ transplantation, it would only be 1 in 4 who are actually transplanted every year. So that would translate our addressable market down to perhaps 4,000 to 6,000 patients, and we will then take a market share of that across Europe and the US. We've now started to commercialize our drug. And since this is a commercialization based on 4 phase 2 studies, it's a conditional approval. It's a transformative new therapy where only few centers have actually experienced with our drug. Only 5 centers were involved in the 4 phase 2 studies. We have to take out a commercial launch strategy which is rather sequenced and focused. We are only focused on the leading transplantation centers right now because we want these centers to be centers of reference for others down the road. So it's very, very critical for us that transplantations are carried out successfully, that both the clinicians, the patients of course, experience or get good positive experience with the first transplantations enabled by imlifidase. And we expect actually that these transplantations will be monitored 4, 5, 6 months perhaps before the clinics take on the next patients. It's a fairly expensive drug. It costs around 3 million Swedish krona, but it's also a price which resonates very well because the alternative is dialysis, which is roughly 750,000 krona for a patient annually, right? So in this case, you can enable transplantation, so patients get actually their life back. Today, when you are stuck in dialysis, you have to go to the clinic, you have to clean your blood 4 times a week, between 4 to 6 hours, and you can be stuck on that system for years. We actually had a first patient case in Spain with a 54-year-old patient who had been on dialysis for 38 years and now has been successfully transplanted. So these are a good example of what we can actually achieve with our drug. But we need to carry out the launch strategy very careful, so it will become a new standard of care, and we see good experiences with the clinics. Also, we need to
build market access in individual markets in Europe, which takes time, and we need to get reimbursement, of course. We need to increase awareness around our drug. So in a couple of years from now, we then expect growth to be much more accelerated as we obtain full approval in Europe, as we obtain hopefully an approval in the US. We are running right now a phase 3 study in the US, and then we also anticipating to enter new markets in the rest of the world where we can build off the EMA approval. So in a couple of years from now, we should see a much more exponential growth versus today, where it's going to be fairly low initial uptake and volatile growth between quarters. So just so everybody understand that this is the strategy that we are not focused on volume initially. We are focused on successful transplantations, and that will lead to a foundation for our growth going forward. And then as a third wave, we are pursuing or can pursue living donor transplantation. The first indication is only for deceased. We can also pursue AMR, which is these rejection episodes after transplantations, where perhaps 5 to 7% experience these rejections for various reasons. Here again, it's just a map showing where we are in terms of market access. We have now received market access in a number of key markets, as I mentioned before: UK, France with an early access, Germany, recently Poland. We have it in Sweden, we have it in Finland, etc., Greece. And we still have 10 market access process ongoing in Europe, where we expect to see Italy and Spain also be completed toward the end of this year. So we have seen good progress so far and expect that to continue, obviously. Last year we had roughly 10 clinics clinically ready to take on our products, and we expect that to expand to roughly 25 clinics by the end of this year. So very few clinics, as I also mentioned during my presentation. A brief overlook of our pipeline. So beyond kidney transplantation, we have also the anti-GBM program, and we expect to commence a new global phase 3 study in anti-GBM. This is the ultra-rare indication I mentioned before, where we have seen very, very convincing data in a phase 2 program, where 2 out of 3 patients reached dialysis independence, and normally it would be at least two out of 3 patients who would progress into dialysis or even die within 6 months. So very transformative if we are successful in obtaining an approval in this indication. This would be the first indication within the autoimmune space. Then AMR is also a study to look out for. We completed enrollment in a phase 2 study earlier this year in May, I believe. And we expect data to come out, first high-level data to come out of that AMR study sometime around end of November, potentially December, so 6 months after completion of enrollment. So that will be very interesting to see how we potentially can stop these acute attacks and avoid an organ to be rejected. Guillain-Barré is another autoimmune indication we are investigating, and we are 2/3 in the enrollment and expect that to be completed also later this year. As I started out saying, Hansa should be seen as a platform. It's not a one-product company or a one-trick pony. This product is very, very unique, and it can be used in so many different settings. So this is what we're trying to depict here on this slide with this growth wheel, both in terms of our technology, which can expand to both combination and repeat dosing with the NICER program and the collaboration with argenx. We also have these 4 indication areas which we potentially can address. So beyond transplantation, it's autoimmune indications, it's gene therapy and oncology. So 4 very large spaces which has relevance for our technology. So this is definitely something which is interesting to see down the road with this kind of a platform. We recently
got a new financing agreement in place with NovaQuest, which will finance or extend our cash runway into or through 2024. Non-dilutive agreement, which will finance our US ConfIdeS trial, so this phase 3 program in the US. It will also finance the phase 3 program in anti-GBM, as well as the 2 phase 2 programs in Guillain-Barré syndrome and in AMR. So we are well financed into the future. And with this, I have my final slide here with upcoming milestones. We are starting the anti-GBM study this fall. We are completing the preclinical work, the toxicology study with our next generation of enzymes, NISA. Then we also anticipate to complete enrollment in the US phase 3 trial, as well as we expect to see the first data readout in AMR in the phase 2 program later this fall. So a lot of interesting upcoming milestones. And with this, I will hand it back to Gunnar, the moderator. Thank you very much, Klaus. 3 million kronor for treatment. Mm-hmm. Who will pay it? But that's the whole idea with these reimbursement, market access reimbursement agreements. We have now seen a number of key markets, including Sweden, the Netherlands, France, Germany, UK. And it resonates very well because the alternative is dialysis. It's 750,000 kroner annually. So if you sit on dialysis for 5-10 years, this is much better for the healthcare systems. It's better for the patients. They will get their life back. Some would even get back to work, etc. So overall, this is the thinking around the pricing. You are getting reimbursement agreements on all markets that you address. Yes, you haven't basically. got a no somewhere. We have not gotten a no anywhere. No. Okay. We are talking about orphan drugs. Yeah. Right. That is how you can manage phase 3 clinical trials. Yeah, we got conditional approval based on phase 2. Yeah. I mean, you can get that in a special incidents where you have convincing data and you can address an unmet medical need, and this is the case with imlifidase. Yes, I mean with an orphan drug, the demands on a phase 3 is slightly bit lower. Right? Yeah, I mean that is how you can manage it in-house with relatively limited resources. Yeah, absolutely. But you still need to carry out what you call a post-approval study, and we're actually doing that in parallel with the commercialization, also to broaden out the experience with our drug in new markets. Mm-hmm. Yeah. The interesting thing is that you, as you say, you control the value chain. Yeah, that's the idea with the business model. Yeah. But you didn't with the Idorifix. No, we control. I mean, of course, there are certain elements of the value chain which we have outsourced. For instance, manufacturing. I mean, there's no idea in Hansa taking on production. I mean, we have handed that out to 2 manufacturers to help us produce the drug, of course. I also mean that this financing round you did with NovaQuest Capital meant that you did not dilute the shareholders, but practically you have to give away a piece of it. Yes, but it was a very attractive deal, very attractive terms we got. We essentially just have to pay 2x back, and we are not paying back anything until we have received approval in the US with either our phase 3 trial in kidney transplantation or in anti-GBM as another phase 3 program. And once we have obtained approval, repayments will be done through either royalties or milestones or in combination. So this is the idea that we by end of 2028 have paid back 140, so 2x to the 70 million. Normally, if you look at equivalent deals, it would be 4x or 5x. So this is actually a very smart deal, very smart financing. Okay, I know that a CEO of a company never comments on the stock price, but you are head of investor relations, so let's see how you respond to this question. The Hansa share, the stock exchange in general has been harsh on everybody. The Hansa share has gone down 75% since January 2001.
And during the same period, you have initiated the commercialization. What did I miss? I don't think you missed anything. But of course, markets have been very volatile. I mean, if you look at the leading biotech index, XBI, we have basically followed that curve over the last 12, 15, 18 months. Secondly, what you also see in a sector which is very depressed, you see shorters starting to come in, right? Which is, I mean, because it's a snowball effect, they know, the need for cash will occur. So this is what you typically see. I mean, you have seen these kind of patterns both in 2001, 2008, 2015. So it seems like it's occurring every 7-8 years, right? But Hansa is in a very solid position. We have a commercial approved drug. We are obtaining pricing reimbursement. But of course, the launch will take time until we have, good solid sales year over year. I mean, clients or customers are not coming back. This is a one-off treatment. So we also need to ensure that we create a solid foundation at the clinic to have doctors buying the drug over and over. Yeah. What I mean is that you are in a stage, you're in a takeoff stage. You are getting reimbursement contracts in Europe. You are commercializing. That's the stage of a company where you should take off. But to share one. Yeah, but I mean, many times you also see that, when you have a new drug, you're very over-ambitious, on the potential. Of course, you also need to manage expectations. We have been very clear on the strategy that, this will be a sequenced focused launch. And it will take a few years before we'll start to see the real ramp up in sales. But this is by intention we are doing this, because, we cannot have something going wrong for a drug like this, because it's basically a product, a pipeline in a product. This can be used in so many different indications. So we need to carry out this in a diligent manner and ensure that we see good positive outcome. Yeah, okay. So to finalize this reason, the deal with NovaQuest, was it that because the dilution would have been too great since the share price was so low? In this kind of environment, you're obviously looking at alternative forms for financing, and this is one way to do it, right? Yeah. We could also have raised capital. We've done that in the past, right? But this would be at a very low share price, of course, which is not ideal for anyone. Yeah. Of course. Yes, we have a viewer question, which is, you said that Hansa is financed until 2024, and then will you need more cash, or will you reach break-even? Since the intention with Hansa is to explore this technology platform, we don't have any short-term ambition to be profitable. We will reinvest the proceeds from the commercialization to actually explore new indication areas. This is a textbook example of how you can actually leverage your technology. If we pursued short-term profitability, we could probably do that, but would it be good for shareholders? I don't think so, because then we would stop investments in new indication areas, and which is not the idea with our platform. As I showed with the growth wheel, we have so many opportunities at hand. So we want to reinvest the money, but of course, on a product level, we could probably reach profitability shortly if that was the strategy of the company. Another question, maybe from the same person. What is the burn rate of the company right now? We spend roughly 125-130 million Swedish kronor per quarter, so a little more than half a billion annually, right? So. All right. Our time is up. Thank you very much, Ben. Thank you so much for your interest. Thank you. Jag ska vidare med ett bolag till idag, och det är Redwood Pharma alldeles strax. Stanna kvar.
är välkomna till Aktiespararnas Aktiedagen i Lund den 26 september. Jag heter Gunnar Vrede och är den som ska ställa några frågor till det bolag som kommer nu. Och det är Redwood Pharma med vd Martin Videus. Välkommen. Tack Gunnar så mycket. Jag lämnar över ordet direkt till dig. Super. Ja, hej allihopa. Jag idag vill presentera den senaste uppdateringar av våra projekt RP101 och RP501. Två produkter inom oftalmologi. Först lite grann om bolaget sig själv, marknaden för torra ögon. Torra ögon och patologin runt omkring själva sjukdomen. Våra 2 program, strategiska mål under de kommande 12 månaderna. Och en summering samt lite information om en kapitalinförskaffning, en företrädesemission som vi sparkar igång i början på november. Redwood Pharma består av 3 tillgångar och program. Först RP501 där bolaget utvecklar nästa generations terapier mot torra ögon baserat på Intelliel-plattformen, och RP501 är vår förstahandsbehandling. Det är en unik en medicinteknisk produkt som ska kunna behandla män och kvinnor med mild till moderat torra ögon. Och sen har vi RP101, det är ju en läkemedelskandidat som har en aktiv substans, alltså östrogen, där vi levererar den till framsidan av ögat med Intelliel för att behandla måttligt till svår kronisk torra ögon i kvinnor efter klimakteriet. Och sen har vi Intelliel där vi har en exklusiv licens för alla tillämpningar inom oftalmologi där det är en unik patenterad kombination av polymerer, alltså en formulering polymerer av vatten som bildar en viskös hinna på framsidan av ögat som skyddar ögat och då smörjer den samtidigt. Den ligger kvar på en längre tid också på framsidan. Den kan bära aktiva substanser och frisätta läkemedel över en längre period. Lite grann om bolaget. Som ni ser här, vi är ju flera som har jobbat inom läkemedelsbranschen och medicintekniska branschen ganska länge. Med både stora och små läkemedelsbolag som Pharmacia, AstraZeneca och så vidare. Så vi känner oss att vår fokus är inom tidig läkemedelsutveckling och medicinsk teknisk utveckling själva. Marknaden eller efterfrågan för nya läkemedel bara växer. Vi kan se under de senaste 2 åren hur den här tillväxten har varit. Och vi kan också se att intresset från stora bolag för innovativa nya produkter har också vuxit från 127 miljarder dollar i 2012 har man spenderat inom FoU upp till 200 miljarder dollar i 2020. Så att efterfrågan för mediciner växer samt efterfrågan från större läkemedelsbolag efter nya tekniker också växer i samma takt. Vad händer ute på ögonmarknaden? Det här är för många är ett unikt område. Vad vi ser att det är en stor marknad där efterfrågan räknas till ungefär 36 miljarder dollar i 2020. Och vi ser att det finns ju en tillväxt varje år på ungefär 6,4%, alltså compounded annual growth, genom 2028. Och den här tillväxten i marknaden är baserad på flera olika sjukdomar. Till exempel torra ögon, dry eye, age-related macular degeneration, vilket är gula fläcken. Och sen har man glaukom. Så på grund av en åldrande population med en kunskap runt omkring de här sjukdomar så växer efterfrågan för nya läkemedel inom oftalmologi. Sen har vi då torra ögon. Det kanske är en ny marknad för många. Det finns ju ungefär 50 miljoner människor som drabbas av torra ögon i både USA och Europa. Och ungefär 50% av patienter som går till en oftalmolog har problem med torra ögon. Och vi ser, om vi tittar på den här tabellen till vänster så ser vi att när man tittar på förstahands
behandlingar, artificial tears, alltså koksatslösningar med också kanske mer polymerer. Den marknaden ska växa från 2019 upp till 2030. Och man ser också i nästa stora medicinsk kategori, de här antiinflammatoriska produkter, det ska också växa från 20,3 miljarder dollar i 2019 upp till 4,5 miljarder dollar. Vilken kraftig ökning. Och den växer den här marknaden på grund av att man har en åldrande population som jag sa. Man använder datorer och mobiler oftare. Så att nu behöver människor, de inser att de behöver nya produkter för att lindra deras symptom. Torra ögon, det finns ju många olika former och idag så finns det inte en enkel lösning för att behandla alla de här formerna. Så att idag så behöver man mer effektiva och bekväma behandlingar. I första hand så vänder de flesta till förstahandsterapi. Det är koksatslösningar, alltså tårersättningsmedel, och 80% av alla patienter som drabbas av torra ögon vänder sig till det. Det här kan man köpa på apoteket. Men om man har en svårare torra ögon, alltså den moderat till svårt torra ögon, då vänder man sig till mer aktiva läkemedel. Och då vänder man sig till andrahands eller tredjehands behandlingar. När man kommer till andrahandsbehandlingar då pratar man om corticosteroids, alltså kortikosteroider som dexamethason eller cyclosporin. Och där börjar man och riskera att man har ju bieffekter där man då påverkar immunförsvaret. Så att de här lösningarna är inte tillräckliga idag och där har vi ett jättestort behov av nya produkter. Så som sagt, idag så försöker man behandla alla former av torra ögon med en lösning. Och där finns det då, vi ser att det finns plats för våra produkter för att hjälpa till här. Framförallt med RP501 som är förstahandsterapi där vi tror att det kommer att vara unik. Där den bygger på tidigare tekniker. Och sen har vi RP101 som är en östrogenbehandling, unik mekanism som skiljer sig från andra behandlingar ute på marknaden. Nu ska jag prata om patologi runt omkring torra ögon. Och torra ögon uppstår när tårfilmen blir instabil. Tårfilmen är viktig för att den kan släta ut de här svåra delar av hornhinnan. Den ska inte då, den påverkar inte vår syn. Och den ska också smörja så att ögonlocken funkar på ett bra sätt. Och tårfilmen består ungefär av 3000 olika komponenter, alltså enzymer och andra fina ämnen. Och sen måste den ha en viskositet som inte förstör rörelserna i ögonlocket till exempel. Så när då tårfilmen blir inadekvat eller när den har problem att vara homogen på framsidan av ögat, då uppstår de här problemen som torrkänsla, rodnad, främmande kroppskänsla och så vidare. Och vi ser att när man kommer upp i en viss ålder så börjar man inte producera lika mycket tårfilm. Och det kan också ske när man befinner sig i en torr miljö, om man till exempel, eller en varm miljö. Det kan också bero på förändringar i kroppen, hormonella förändringar. Det kan vara en inflammatorisk reaktion. Det kan vara orsakat av allergier, infektioner, läkemedelsbiverkningar och det kan också vara en symptom av Sjögrens syndrom. Så vad dagens gåta är för alla de här produkterna ute på marknaden, det är att försöka att hjälpa patienter med att stabilisera tårfilmen. Och hur gör vi det då? Vi tror att RP501, vår förstahandsbehandling, kan vara en unik produkt i den här marknaden. Den har redan testats. I vår fas 2-prövning med RP101 var den placebokontroll. Och där visade den förbättring i både symptom och objektiva endpoints, alltså mätpunkter. Och det här är viktigt alltså för att till exempel med amerikanska FDA och med EMA
behöver man visa alltså både förbättringar både på objektiva och subjektiva mätpunkter. Men det här som sagt är en medicinteknisk produkt som vi tror kan komma till marknaden alltså genom en annan regulatorisk process, och det är den här så kallad CE-märkningsprocess. RP501 är baserad på intelligel. Den bildas en hinna på framsidan av ögat, bär mycket vatten vilket då dämpar inflammation, och vi tror att det kan minimera antal installationer per dag. Och det kan hjälpa också en åldrande population där vi idag använder oss av datorer och mobiltelefoner. Då förekommer torra ögon mer. Och vi ser då att RP501 har potentialen att ge en positiv effekt för att mildra de här symptomen för både män och kvinnor i alla åldrar. Så vårt fokus idag, det är då att ta fram 501 till marknad på kort sikt här. Som sagt, den representerar nästa generations tårersättningsmedel som då surfar på fördelarna av både tidigare tekniker som vanligt tårersättningsmedel baserade på koksvattenlösningar och några enkla polymerer samt geler. Tårersättningsmedel, lätt att droppa men rinner bort från ögat ganska snabbt, och där måste man då tillsättas flera gånger per dag. Geler däremot stannar kvar längre på ögat men då har problem med suddig syn, kan förstöra då också den smörjande effekten i ögat. Men RP501 är vår tro, vår förhoppning är att den kan surfa på båda de här två olika kategorierna, lösa då patientens behov av effekt och vara en enkel produkt att sätta på framsidan av ögat. Idag så har vi en klinisk prövning som pågår i Wien där vi testar effekten, tolerabiliteten och säkerheten av 501 i 60 män och kvinnor både med och utan kontaktlinser, och vi förväntar oss resultat i den första halvan av 2023. Så på kort sikt, vårt mål är att söka då CE-märkning inom Europa, att kommersialisera och lansera RP501 i Europa först. Och sen vår intermediära mål är ju att då sparka igång försäljning och öka intäkterna med vår egen försäljning med egen regi, eller att hitta partners som kan hjälpa oss i vissa regioner. Så vi tror att RP501 kan bli utvecklad, testad och kommersialiserad på ett snabbt sätt, vilket i sin tur kan skapa positiv kassaflöde för Redwood Pharma. Så det var 501. Nu vill jag prata om 101. Det här är vår behandling för moderat till svårt torra ögon i kvinnor. Och vi tror att det här kan bli den första lågdosbehandling av torra ögon baserat på östrogen på framsidan av ögat i kvinnor efter klimakteriet. Så idag så finns det, för den här stora målgruppen så finns det inte en tillräcklig lösning. Och vi tror att den här produkten kan vara den första hormonell produkt som är målinriktad på en specifik biologisk mekanism. Och det här är till skillnad av existerande produkter ute på marknaden idag som försöker att dämpa inflammation för alla typer av patienter och varianter av själva sjukdomen. Så vi är målinriktade mot den här målgruppen med kvinnor efter klimakteriet, stor målgrupp och en specifik biologisk mekanism. Vi har visat säkerhet och effekt i det här, men framförallt så bygger vi på tidigare erfarenhet med samma aktiv läkemedel som då testas i 2 fas 2-prövningar i USA. Och i år så fick vi godkännande av själva kliniska designen för fas 3 av amerikanska FDA. Det var en jättepositiv utveckling för oss, där FDA tittade på våra förslag och tittade på datan och såg att vad vi kunde ta fram skulle då passa deras modell. Och USA representerar den största marknaden för torra ögon. Så här tycker vi det här var en stor plus för oss. Så vi idag letar vidare för intressenter som kan hjälpa oss finansiera det här projektet.
som sagt, fas 2 var framgångsrikt. Vi visade både effekt och säkerhet, men effekt i både objektiva och subjektiva mätpunkter. Jätteviktigt för FDA och EMA. Vi kunde sparka igång torrvätskeproduktion med Shermer-test. Även om vi inte nådde vår primära endpoint, vilket var en arbiträr endpoint, så kunde vi visa i en annan objektiv mätpunkt, i inferior corneal staining, att vi kunde förbättra torra ögon. Och den här inferior corneal staining användes av Novartis Xiidra-produkt när den då fick godkännande av FDA. Så visade effekt inte bara i en eller två endpoints, men i flera, både objektiva och i symptom över, inte bara snabbt efter 14 dagar, men vi såg effekt efter 90. Så vi tror att den här produkten kan gå vidare i klinisk utveckling. Vad är våra strategiska mål? Först då, under de nästa 6-12 månader, det är ju att utföra vårt regulatoriska arbete med 501 i EU och utveckla vidare en strategi för USA. Genomföra vår klinisk prövning för mild till moderat torra ögon gällande alltså säkerhet, tolerabilitet och effekt för 501. Skala upp produktionen. Vi har världsledande Romelag i Schweiz som hjälper oss med produktion och vi adapterar deras fullskaliga processer nu genom att skaffa utrustning för att bemöta en större efterfrågan i den globala marknaden. Och sen att förbereda när det gäller 101, titta på en mer detaljerad klinisk program. Och sen utvärdera andra program eller läkemedel som vi kan utveckla eller medicintekniska produkter med Intelliel-plattformen. Och sen fortsätta och diskutera de här projekten med andra bolag. Så det var i de närmaste 6-12 månaderna. Sen har vi intermediära medium term mål. Skaffa CE-märkning för lansering, distribuera, sälja, marknadsföra i vissa selektiva länder i Europa och sen då hitta licensing partners som kanske har en bättre plattform i andra länder. Licensiera, sälja och initiera RP101 som ligger till vår portfölj och titta på andra möjligheter med Intelliel-plattformen och möjligtvis utveckla nya kandidater inom oftalmologi. Så framtiden ser positivt ut för oss. Vi har kliniska milstolpar, alltså vi ska utveckla kliniska resultaten, skala upp produktion, skaffa CE-märkning och skapa positivt kassaflöde för oss. Avsluta den kliniska prövningen för 501 och då vi tror att 501 kommer att ha en väldigt stor efterfrågan på grund av den är unik, alltså surfa på de fördelar från andra produkter i marknaden. Och sen utveckla de här klinisk data så att det blir en gedigen grund till en ny CE-märkning och försäljning senare. Och sen, som sagt, komma till positivt kassaflöde. Och idag så vill jag bara nämna att vi har en företrädesemission som vi kommer att sparka igång här i november där varje då aktie i Redwood kommer att då ge en teckningsrätt och en teckningsrätt kommer att ge rätt till en uniträtt och de här uniträtterna kommer att vara 8, man kommer ha 8 aktier och 2 varianter. Så vi kommer ha teckningsoptioner som träder kraft då i slutet på februari, från den 22 februari till den 8 mars. Och vi kommer att som sagt gå ut med den här företrädaren, kommer att vara supportad av en extra bolagsstämma här som vi håller den 25 där vi då ökar antal aktier som vi kommer att emittera. Själva teckningskursen kommer att vara på kvotvärdet 20 öre och vi har en pre-money värde på ungefär 4 miljoner kronor. Så vi ökar då antal aktier. Så vi har 165 910 168 aktier, vilket då kommer att gynna oss till förhoppningsvis 33 miljoner kronor. Och vi har garanterat själva emission till ungefär 40%, det är ungefär 13 miljoner kronor. Så arbetet kommer då att den här
Emissionen kommer att hjälpa oss att utveckla CE-märkning till seriemärkning, skala upp produktion, utveckla ett nytt varumärke för 501 och täcka verksamheten till mars 2024. Så här är lite datum här som kommer fram. Vi kommer att släppa vår kvartals Q3-rapporten lite tidigare, den 31 oktober. Hålla i den extra bolagsstämman den 25 oktober. Teckningsperioder sträcker från den 3 till 17 november. Och man kan då trada i de här teckningsrätterna samtidigt. Och vi kommer att gå ut med utfallet den 22 november. Med det så bjuder in alla för att hjälpa oss kommersialisera våra produkter vidare. Tack. Tack så mycket. Oj, det var mycket information på en gång här. Ja, det var det. 33 miljoner kronor ska ni ha in. Det blir, med tanke på bolagets aktuella börsvärde, blir en hyfsad utspädning på det. Ja. Ja. Det är realiteten idag egentligen att vi måste ju utveckla våra program vidare. Det är nyckeln. Alltså, man får ju vara tacksamma för våra aktieägare som har varit lojala och stått bakom oss. Och jag tror vi måste gå igenom den här tuffa kapitalmarknaden egentligen för att återställa det naturliga värdet i bolaget. Så att jag hoppas att alla går med och visar sitt stöd igen. Mm. Det är ju tuffa tider på börsen och nu när ni är mitt i processen, vad säger era rådgivare nu? Eller, ni måste få in pengarna, så att säga. Men hur är det på kapitalmarknaden? Jag tror att vi måste... Kapital? Ja, jag menar, det är en jättebra fråga. Jag menar, det är en tuff marknad. Det som vi har i bolaget, det som är en fördel är att vi har 2 program och en plattform, om man kan säga. Vi har en teliell formuleringen, bättre sagt. Men RP501 är ett program som kommer närmare till marknad, och det tycker jag gör vår investeringscase mycket mer intressant. Alltså, läkemedelsprojekt är ju klart superintressanta. Vi har ju ett själva. Men i den här marknaden tror jag att vi måste ju validera vårt bolag, vi måste ju validera plattformen, vi måste ju validera våra program, och det bästa sättet att göra det är ju att komma ut på marknaden en produkt som RP501 och visa framfötterna och få in intäkter. Mm. Givet att ni får in de här 33 miljoner kronorna så ska de räcka till mars 24. Var det rätt uppfattat? Ja, precis. Ja. Precis. All right. Men om vi pratar lite om operations, som man säger på engelska. Ni har inlett kliniska tester i Österrike, om jag läser rätt. Ja. Hur går det? Hur går det rekryteringen av patienter? Ja, rekryteringen går bra. Det går vidare. Vi testar nu 60 patienter, både män och kvinnor, i 2 målgrupper egentligen. Och det är ju att visa säkerhet, tolerabilitet och effekt. Och det här är viktigt för att visa för notified bodies, de regulatoriska organen som då tillhandahåller en CE-märkning. Och vi jobbar vidare med det, och klart i covid-perioden så måste man också jobba igenom svårigheterna att rekrytera patienter, men vi gör vårt bästa just nu. Jag förstår. Jag läste er kvartalsrapport, den senaste Q2, och ni skriver att ni avser att lansera i egen regi eller med partners. Vad är det som avgör det valet? Vi är ett litet bolag som kan vara ganska flexibla i det här läget. Utmaningen är ju att bygga värde i själva projektet utan att spendera alldeles för mycket pengar. Och vi kan jobba på 2 olika spår. Det ena spåret är ju att validera själva produkten i egen regi. Kan vi då gå in i specifika marknader. Vi kan testa olika kanaler, vi kan testa varumärket, vi kan se hur människor svarar på det. Samtidigt så kan vi också hitta andra partners, andra företag som har dominanta positioner eller infrastruktur i andra marknader som det skulle kosta oss mycket pengar att bygga upp en liknande organisation. Så vi kan då i ena fallet
sälja produkten själva, testa vår produkt, varumärket, visa att den säljs i olika kanaler samt surfa och ta in intäkter i andra marknader där vi kan bygga kassaflöde mycket lättare. Så att det är ju att bygga värde i plattformar och ha kontroll i ena fallet, och det andra är att ta in pengar men släppa kanske kontrollen till en partner som har en större organisation. Jag förstår. Vilken typ av bolag kommer ni vara givet att era kandidater kommer ut på en marknad? Är ni ett konsumentföretag eller riktar ni er alltså direkt till konsument, eller kommer ni rikta er till läkare som kommer att ordinera det här? Eller, ja. Ja, alltså vi är i en övergångsperiod, men vi har vår styrka inom utveckling, det har vi. Och vi måste vara smarta och opportunistiska och se, om marknaden reagerar på ett visst sätt, kan vi ta produkten själva ut på marknaden själva? Då måste vi kanske bli lite mer kommersiell i fokus. Men vi är ganska små i det här läget. Så vi måste vara realistiska. Hur mycket kan vi klara oss av oss själva? Du, om vi ska avsluta det här. Nu gör ni en ny emission. Och nu ska ju potentiella aktieägare tycka det här är intressant. Hur stora kan det bli? Hur ser visionen ut? Jag tror vi måste vara lite modesta, men samtidigt vara lite ambitiösa. I det här fallet, vi ser fram emot att komma fram till kommersialisering, lansering av 501 och validera själva produkten. Marknaden är stor inom tårersättningsmedel och inom läkemedel för torra ögon, och vår ambition är ju att bli en rejäl lirare någon gång. Du vill inte kvantifiera det här på något sätt? Jag är det för jättestor pengapåse som hägrar där för marknaden kommer att växa både för läkemedel och torrsättningsmedel till över 8 miljarder i 2030. Jag tror att om vi kan få 10%, helt otroligt. Nej, vi måste ju vara lite realistiska, men jag tror att med 501 är första steget, och låt oss se hur mycket vi kan ta in. Martin, tack så mycket för att du kom. Tack. Jag önskar dig lycka till. Tack. Med detta så säger jag att det är lunchpaus, och jag tackar för mig för idag. Tack så mycket.
Ja. Hej och välkomna tillbaka. Nu efter lunchen har vi ett späckat program. Först upp på scen är fastigheter och Klara Bo. Välkommen Alexander. Andreas, förlåt. Ja, men tack så mycket. Ja, kör igång. Tack så mycket för att jag fick komma hit idag. Andreas Morfidakis heter jag och är då vd och grundare utav Klarbo. Jag har jobbat med fastigheter sedan 2010, bland annat för ett annat noterat bolag, Victoria Park, som inte finns på börsen idag längre. Men som också då sysslade med bostäder. Vårt lilla bolag är noterat på midcap sedan början på december förra året. Så att det har gått ungefär 1 år. Här på bilden så ser ni en ganska typfastighet för Klarbo. 2, 3, 4 våningshus, mycket i tegel och framförallt är det ganska mycket grönytor runt omkring. De grönytorna brukar vi försöka exploatera, så kallade förtätningsprojekt, det vill säga att vi uppför nya bostäder på den här typen av ytor så att vi använder den befintliga mark som vi faktiskt har i bolaget. Bolaget är ju då ett renodlat bostadsbolag. Vi har 85% bostäder utav hela vår portfölj och det är det som vi tycker att vi är duktiga på. Vi har 3 ben att stå på i vår verksamhet. Det ena benet är att vi äger massa förvaltningsfastigheter. Idag uppgår det till 5600 lägenheter sett över hela landet. De lägenheterna vill vi gärna att det ska finnas någon typ av renoveringspotential eller förädlingspotential kan man också kalla det. Det vill säga att det finns en teknisk skuld i de här lägenheterna, invändigt i lägenheterna, vilket möjliggör med dagens system att man faktiskt kan göra en investering och få en avkastning direkt i form av att man får en liten högre hyra. Vi har 3 500 av de här 5600 lägenheterna har vi då identifierat att där finns en renoveringspotential i de här lägenheterna. Det andra benet som vi har är nyproduktion. När vi startade det här bolaget så tyckte vi att det saknades nya hyresrätter på den svenska marknaden med en rimlig hyra. Det vill säga att man hade byggt en hel del bostadsrätter, man hade byggt ganska mycket hyresrätter också, men man hade tagit ut väldigt hög hyra. Och det menar vi på att det funkar inte riktigt för alla människor som vill bo i en hyresrätt, så att därför så försöker vi bygga lite mer yteffektiva, lite mer produktionseffektiva hyresrätter runt om i landet och på så sätt faktiskt kunna erbjuda en produkt med en lägre hyra än vad du får in i stan helt enkelt. Vi har nästan 1800 lägenheter i vår projektportfölj. Så att skulle vi då bygga allting så har vi ju en bra bit över 7000 lägenheter i Klarbo. Fastigheterna idag är värderade till 8,3 miljarder kronor. Om man tittar på var vi finns någonstans i landet så valde vi tidigt att vi inte skulle arbeta med de största marknaderna i Sverige. Det vill säga att vi har valt att inte köpa några fastigheter i Stockholm, Göteborg, Malmö, Linköping, den typen av orter för att vi tyckte att det var lite för dyrt när vi satte igång det här bolaget. Så att vi har valt att ta oss lite längre ut. Det ska finnas en bra infrastruktur, befolkningstillväxten ska vara god och framförallt så ska det ju finnas en efterfrågan på både befintliga bostäder men såklart även på nyproduktion i de orterna som vi har. Så att idag finns vi i 4 regioner, syd, öst, mitt och norr. Så att egentligen det enda som saknas sen här på kartan det är ju egentligen den västra delen av landet. Kronjuvelerna, de bestånden som är störst i vårt bestånd där i Trelleborg, Visby och uppe i norra delarna. Vi har precis gjort ett stort förvärv i Östersund som jag kommer tillbaka lite grann till. Av våra lägenheter då så har vi 99% reell uthyrningsgrad och det innebär att för alla de lägenheter som vi renoverar varje kvartal så när man justerar för det så är egentligen hela beståndet fullt uthyrt.
Så att trots på att vi då finns på lite mindre orter än de allra största så är det en stor efterfrågan på våra bostäder och framförallt renoverade lägenheter. Vilket är ju såklart väldigt viktigt för att vi ska kunna fortsätta med vår affärsmodell. Den genomsnittliga hyran på de här lägenheterna är 1049 kronor. 1049 kronor. Det är det billigaste du kan hitta liksom på marknaden. Och det menar vi på att det där är ju liksom det som talar för Klarabo när man tittar lite grann framåt i tiden och den här lågkonjunkturen som vi antingen har kommit in i eller är på väg in i, som jag också kommer tillbaka till lite grann. Så att det där är vi väldigt glada för att vi ligger i det spannet. 85% bostäder som jag sa, när vi förvärvar fastigheter så händer det ju allt som oftast att det dyker med någon samhällsfastighet eller någon kontorsfastighet och det är egentligen det som är de här 15 sista procenten. Den här vänstra bilden är ju grafen då är ju den viktigaste grafen som vi mäter vår verksamhet på. Ett av våra operationella mål är ju då att de värdeskapande renoveringarna som vi gör i våra bostäder ska överstiga den generella hyresutvecklingen som alla fastighetsägare får en gång om året. Så att om man tittar på den gråa linjen i botten där, så på våra orter där vi finns så ser man att ungefär en gång per år så tickar den upp. Det innebär att då har vi haft en förhandling med Hyresgästföreningen och då får man då ett upptick när det gäller på hyran. Tar man istället och tittar på den orangea linjen så det gapet som är gjort däremellan det är det som har möjliggjort att vi har gjort investeringar i våra fastigheter. Så att vi har gått in och renoverat en lägenhet så att man får ny standard som ni ser på den högra bilden där. Och det möjliggör då att vi faktiskt får ut en högre hyra i samråd med att vi har förhandlat med Hyresgästföreningen. Och det gapet menar vi på att det är ganska få fastighetsägare som gör det och gör det på ett framgångsrikt sätt. Så att för varje kvartal som går så ska ni se att det gapet kommer öka hela tiden. Och då har vår förvaltning gjort helt i enlighet med vår affärsmodell. Som jag sa innan, 3 500 lägenheter har vi kvar att renovera. Det motsvarar ungefär 66% av den totala portföljen. Vi har de 3 sista kvartalen renoverat 70 lägenheter per kvartal. Så det är ungefär liksom vad vi utifrån vår befintliga portfölj egentligen mäktar med. Och sedan så ger det en naturlig omflyttning. Så vi styr ju inte exakt hur många lägenheter vi kan renovera utan en hyresgäst måste ju flytta ut för att den ska bli ledig och det gör de ju då frivilligt. Och det här är ju någonting som då bidrar till att vi kan höja fastighetsvärdet och vi förbättrar kassaflödet successivt. Och skulle vi renovera alla 3 500 lägenheter här och nu så skulle det medföra ungefär 90 miljoner till i kontrakterad årshyra. Så det där är ju vår organiska tillväxt i bolaget. Och det menar jag på att det är ganska få bolag som kan göra det med en befintlig tillgångsmassa helt enkelt. Här kommer vi till det här förvärvet vi gjorde i Östersund. När vi tittar på förvärv så vill vi gärna hitta, och framförallt på en ny ort då, så vill vi gärna ha ett stort samlat bestånd i en bra ort där det är befolkningstillväxt, där arbetsmarknaden är stark och där det finns en bostadsbrist också. Och då hittade vi det här beståndet i Östersund strax innan sommaren. Cirka 900 lägenheter på en helt ny ort, vilket innebär att vi då kommer etablera en ny förvaltningsorganisation där. Helt och hållet bostäder, jag tror att det är 96% bostäder. Och snitthyran på detta beståndet var låga 965 kronor så per kvadratmeter och år. Vilket innebär att det är faktiskt lägre snitthyra här än vad vi har i vår befintliga portfölj. Så det är ganska många boxar som tickas när vi gör det här förvärvet. Sen så görs ju förvärvet i en ganska stökig period och därför var det viktigt för oss att även då samtidigt som det här kunna teckna ett nytt låneavtal med en av våra banker. Så då har vi tecknat ett nytt låneavtal med fast ränta. Det vill säga vi är inte beroende av vad som händer på marknaden just för detta beståndet de närmsta 3 åren. Och då fick vi 1,4% ränta.
Och det här beståndet kommer vi tillträda den sista september, nu om några dagar då helt enkelt. Om vi hoppar över till projektutvecklingen, så här har vi då upp till dagens datum byggt ungefär 300 lägenheter. Vi har då valt att etablera kontakt med ett antal baltiska leverantörer, hustillverkare. De tillverkar hus i modulform inne i fabrik och transporterar dem till Sverige för sedan då montage på plats. Det tar ungefär 10-12 månader och är en väldigt både produktionseffektiv och kostnadseffektiv produkt. Det här har vi då i dagsläget ungefär 130 lägenheter under produktion och ytterligare då möjlighet att genomföra 1600 lägenheter. Och det skulle då ha ett bedömt bedömt marknadsvärde vid halvårsskiftet till ungefär 4 miljarder. Så det är ju liksom hälften av vår befintliga portfölj då ju. Mycket i trä, mycket repetition av bostäderna och framförallt så kan vi då hålla liksom nere den här hyran som jag var inne på tidigare. Det här är ju då en produkt som just nu i alla fall då har lite några utmaningar. Ni vet ju säkert om att materialpriser har ju stigit ganska ordentligt sista året ju, så att det här är ju någonting som vi känner då att vi har det i vår portfölj, vi kommer att arbeta med det successivt, men det är primärt den andra delen, alltså de här värdehöjande åtgärderna i befintliga lägenheter som vi satsar på just här och nu, så får det här komma efterhand igen helt enkelt. Lite siffror, jag ska inte gå igenom alla siffror här, men det jag vill egentligen bara highlighta egentligen är den här kolumnen där det står 1 juli, jämförbart bestånd med föregående kvartal. Och där ser ni att det här driftnettot har ju gått från 285 miljoner till 291 miljoner. Vilket är ju det är exakt samma fastigheter, men det är egentligen de här värdehöjande åtgärderna som vi har gjort som då möjliggör att vi faktiskt kan öka kassaflödet hela tiden ju. Och som ni ser bakåt i tiden så ser ni att för varje kvartal som går så ökar ju överskottsgraden också ju. Första halvåret har vi haft 6% tillväxt, organisk tillväxt i vårt fastighetsbolag. Och det är som jag sa innan, det är inte jättemånga fastighetsbolag som kan uppvisa det utöver att man kanske gör en större förhyrning eller liknande. Men det här är ju fullt uthyrda fastigheter dag 1. Vi går in och renoverar och så är de fullt uthyrda igen då dag 3. Va? Och då skapar vi ett bättre kassaflöde för varje kvartal som går. Så att 6% tillväxt första halvåret är vad vi har lyckats med. Finansiell ställning är ju superviktigt i dessa tider. Vi har en soliditet på 48%. Vi har en belåningsgrad på 43%. Det ska jag säga att det är under snittet för de noterade bolagen. Och värt att nämna är också att belåningsgraden består helt och hållet utav bankfinansiering. Så att vi finns inte ute på kapitalmarknaden i form av preferensaktier eller obligationer eller liknande, utan det här är helt och hållet bankfinansiering. Och det är klart att det är ju en trygghet just idag i alla fall ju, när det är så stökigt på marknaden som det är ju. Så att det är vi väldigt glada att vi ligger där ju. Reell uthyrningsgrad 99% som jag var inne på och en snitthyra per kvadratmeter och år på låga 1049. Det är då exklusive det här förvärvet i Östersund. Kommer vi tillbaka lite till finansieringen och ser ni förfallsstruktur både på räntebindning och kreditbindning. Kreditbindningstiden då 2,9 år, vilket innebär att det är så lång tid i snitt våra lån löper med banken. Och räntebindning då är då bunden till 2,5 år. Och då har vi ungefär hälften utav låneportföljen som är ju då knuten till fasta räntor eller någon typ av räntederivat som man också då kan jobba med. Och vår genomsnittliga ränta per halvårsskiftet då var strax under 2,3%.
Utöver den kassa som vi har, som är nästan 700 miljoner vid halvårsskiftet, så har vi då även tecknat drygt 1,3 miljarder i diverse kreditfaciliteter. Så det kan då vara faciliteter som vi kan använda till större investeringar, förvärv eller till den löpande verksamheten om vi så känner. Så det där är ju kreditlöften eller beslut som redan är tagna hos banken och marginalerna är redan fastställda. Så att vi tycker att vi har en väldigt stabil finansiell ställning när man tittar framåt helt enkelt. Det är ju svårt att stå här och säga att allting är happy days. Det är inte riktigt happy days någonstans känns det som. Och det är väl lika bra att man är ärlig om det. Det som påverkar Klarbo och fastighetsbranschen såklart är ju då stigande energipriser. Det blir ju dyrare för oss att förvalta de här fastigheterna. Vi har ju stigande räntor. Det är klart, har man 4,2 miljarder i lån så påverkar ju räntorna ens resultaträkningar. Vi vill ju vara ett transaktionsintensivt bolag. Just nu så är det ganska mycket som talar för att vi har en avvaktande transaktionsmarknad. Ganska få affärer som görs. Och det är för att det är svårt för en säljare och köpare att faktiskt mötas på marknaden. För vad är egentligen priset för på just den här fastigheten. Och sen så är det ju såklart att hushållens konsumtionsutrymme är ju då under press. Och om det är under press så påverkar det ju såklart kanske våra hyresgäster, men det påverkar ju fastighetsbranschen liksom generellt. Ja. Och framförallt när man pratar om bostäder och hyresrätter så har man ju då också pratat mycket om det här med inflationsskyddade hyror. Och då har vi ju ett system som säger att vi gör en förhandling med Hyresgästföreningen. Men sannolikheten är ju stor att vi inte får full kompensation när det gäller inflationen. För är inflationen på 8-10% så kommer vi nog inte få kunna ta ut det från hyresgästerna. Däremot hoppas vi att vi kommer få mer än vi har fått tidigare år. Så det är ganska många orosmoment som ligger i korten just nu. Däremot så tror jag faktiskt att vår produkt, det vill säga hyresrätten, att den ställningen kommer stärkas. Vi kommer se, eller vi har redan sett att bostadsbyggandet minskar. Det innebär att efterfrågan på hyresrätt och de befintliga husen kommer öka ytterligare. När man inte har råd att köpa en ny bostadsrätt eller en villa eller man får mindre pengar i plånboken så kommer hyresrättens ställning att öka. Det vill säga du måste ha ett så billigt boende som möjligt och då ligger vi på ungefär 1000 kronor kvadraten i hyra. Och det menar vi på att det kommer då göra att hyresrätten kommer stärkas ytterligare. Sen har vi liksom stabila fastigheter, vi har stabila kassaflöden och vi har fullt uthyrda lägenheter. Så att vi tror ju om man har lite uthållighet på aktiemarknaden så tror vi att det här produkten kommer stärkas väsentligt när man tittar framåt helt enkelt. Så om man då summerar Klarbo så är ju det som talar för Klarbo är ju såklart att vi har en organisk tillväxt. Vi har levererat 6% första halvåret. Vi har över 2 miljarder i tillgänglig likviditet, kassa och kreditlöften. Och vi har en låg belåningsgrad på bara 43% per andra kvartalet med bankfinansiering. Och våra lån löper med en snitttid på uppemot 3 år som det ser ut idag helt enkelt. Så att trots allt som sker just nu så menar vi på att Klarbo står sig starkt och hoppas på att det lugnar ner sig lite grann framöver så att man kan gå tillbaka och fokusera på verksamheten fullt ut. Ju. Med det så tänkte jag att avsluta helt enkelt. Tack för detta Andreas. Jätteintressant. Kul med lite fastigheter här under våran dag också. Jag tänker jag kör igång lite frågor. Har man några frågor så får man gärna räcka upp handen eller skicka in digitala frågor. Jag tänkte på lite grann om vi ska börja med projektportföljen. Det är ju en jättestor potential. 1800 lägenheter om jag förstod det hela rätt. Där lät det som du är lite avvaktande just nu. Du tänker att du vill få ner
Men ni kan ändå stå redo om man tänker att vi går in i någon lågkonjunktur och att byggarna inte har lika stark power. Då är ni intresserade? Eller? Ja, men det är vi absolut. Jag sa redan vid andra kvartalet att att priserna har gått upp så mycket så att just här och nu så är det ganska svårt att göra en bedömning att man ska byggstarta. Däremot så är det ju bara en tidsfråga innan byggarna kommer ha mindre att göra. Och det börjar vi se tendenser på att vissa råvaror har gått ner. Till exempel sågat trä har ju sjunkit ganska mycket i pris även sedan halvårsskiftet. Så att jag tror att det är en tidsfråga innan man faktiskt kan börja sätta spaden i marken igen. Sen om det tar 3 månader eller ett halvår eller 9 månader, det kan jag inte riktigt säga här och nu så att säga, utan vi får utvärdera projekt för projekt. Men, ja, just det. Men organisatoriskt står ni redo? Ja, alltså vi är 4 personer som jobbar med projektutvecklingen så att vi är inte jättemånga. Så vi har inte en jättestor kostnadsmassa för det där. Va? Så att det kostar inte klara bo någonting att avvakta ytterligare några månader. Nej, jag förstår det. Jag tänker lite grann så där, om man ser på börsen så har ju fastighetsaktier slaktats ganska hårt. Vissa är ju ner 80% och halverats och handlas med substansrabatt och liknande. Ser ni något ökat intresse på transaktionsmarknaden? Alltså att andra bolag vill minska ner sin risk, vill helt enkelt sälja fastigheter eller... förstår du min fråga? Ja, men just nu är det nästan tvärtom så att säga. Så att det är ju ganska avvaktande. Där finns enskilda bolag som har annonserat att de ska sälja fastigheter. Men jag tycker det är förhållandevis låg nivå på antalet transaktioner just nu. Och det är ju inte konstigt i sig så att säga. Det här har ju gått väldigt, väldigt snabbt och det är ju ändå så att bolagen är ju ganska välpositionerade så att på så här kort tid så är det nog ingen som hamnar i trångmål för att man ska behöva sälja. Men det är klart att fortsätter det här över tid så kommer det säkert ske liksom med ett och annat bolag som behöver sälja av fastigheter. Men det är inget du har märkt av i alla fall? Nej, vi har inte märkt av det. Nej. Och visst är det så att när du gick igenom kreditportföljen, du har inga obligationer alls? Inga obligationer. Utan det är bara bankfinansiering? Bara bankfinansiering. Okej. När man tittar på kartan som du visade väldigt pedagogiskt var ni finns någonstans. Ska man, om man följer er framöver, ska man räkna med att ni poppar upp på fler ställen eller tänker du att ni ska växa mer där ni redan är? Nej, men vi vill absolut växa på fler ställen. Nu förvärvar ju det här beståndet i Östersund. Ja, och frågan är ju liksom när nästa förvärv kommer. Men vi vill ju vara ett transaktionsintensivt bolag. Så att det ska man ju förvänta sig att på sikt så ska vi absolut öka beståndet ytterligare. Sen får vi utvärdera alla förvärv såklart ju. Och just Östersund var ju ett sånt förvärv där det var för många boxar som blev tickade för att vi inte skulle genomföra det förvärvet helt enkelt. Även om det var inte helt självklart mitt i sommaren att göra det. Så att man ska nog ha förväntningar att vi kommer att växa på fler ställen. Västra Sverige är ju helt öppet för oss. Ja, jag tänkte på det också. I Västra Götaland finns det inte alls. Nej. Inte i Värmland heller riktigt, eller? Vad sa du? I Värmland och så? Ja, vi har någon byggrätt i Värmland. Men inget större bestånd. Om man går tillbaka lite grann och tittar på olika samarbeten och så som ni har haft, som ni samarbetat med Åbos till exempel, tror jag det var, kring etablering av nya. Är det så man ska räkna med att ni jobbar ihop med andra aktörer eller var det ett engångscase? Ja, vi har faktiskt gjort det på 2 ställen. Så vi har en byggrätt i Kristianstad och sen fick vi då markanvisning i Malmö då, Östra Hylje. Och där är det ju så att Obos är ju mer fokuserad på bostadsrätter och vi vill ha hyresrätter. Så att vi har ju liksom krokat arm i 2 av de här projekten när bägge projekten då möjliggör bägge boendeformerna helt enkelt. Så att hade det bara varit hyresrätter då hade vi gått själva. Så att det där är ingenting som vi gör alltid utan vi vill inte utveckla bostadsrätter utan det är andra som är bättre än vi på det. Ja, just det. Så det kan uppstå i händelse av detaljplanering? Ja, men det kan det. Jag menar den byggrätten i Malmö är ju en stor byggrätt och det är ju jag tror det är 10 000 kvadratmeter så att det är bra att vi sprider risken lite grann och att Obos hjälper till där. Spännande. Jag har fått upp 2 frågor som har kommit in. Jag tyckte du var inne på det lite grann på din sista slide, men vad ser du för stora risker framöver?
Men alltså riskerna är ju egentligen de som vi redan ser nu ju, helt enkelt. Alltså att vi har liksom en väldigt volatil räntemarknad som påverkar liksom bolagen. Idag är det ju rätt svårt att veta exakt var det ska liksom bottna ur. Det är lite för mycket negativa saker som kommer. För du har ju räntan, du har ju liksom energi, du har höga materialpriser. Så att vi behöver få lite positiva signaler om att det som nu alla politiker och riksbanker försöker göra, att det faktiskt ger effekt. Men när ni är ute och pratar med banker och sådär, att man har en exponering mot en bransch. Hyresrätten anses väl ändå vara ganska liksom, konjunkturneutral, eller hur bemöts ni egentligen? Nej, jag menar, alltså tittar man på börsen nu här så är ju bostäder ett av de segmenten som har tagit mest stryk. Och det, marknaden har ju aldrig fel ju. Men det är ju klart att vi tycker att det här är en väldigt låg risktillgång. Alltså folk måste, oavsett vilken konjunktur du har, så måste ju folk ha någonstans att bo ju. Och det är klart att hyresrätten menar vi på att det ska ha en stark ställning även när vi tittar framåt ju. Så att vi får väl se liksom lite grann hur det utvecklas, men vi tror definitivt på hyresrätten. Intressant. En fråga till som rör mindre fastighetsbolag på börsen. Finns det något där ni tycker kan vara intressant? Opportunistiskt? Men jag tror spontant absolut. Men det beror på hur ett sådant förvärv ska genomföras. Ska det genomföras genom att man printar egna aktier, så är det ju kanske inte riktigt troligt i och med att man då handlas med rabatt. Sen så tror jag att det är andra faktorer som kommer i spel helt plötsligt, det vill säga var någonstans ligger de här fastigheterna i landet? Är det i elprisområde 3 och 4, vilket är det dyra, eller är det då liksom mer i Norrland, vilket är det billigare? Har det bolaget man ska förvärva, har de obligationer som man vet om kommer behöva refinansieras inom kort med ganska mycket högre ränta. Så jag tror att det är ganska många faktorer som man inte tänkte så mycket på för 6 månader sedan, som nu då kommer i spel, vilket kommer göra det lite svårare att förvärva andra bolag helt och hållet. Utan det kommer nog vara mer på direktmarknaden, så att man förvärvar en och annan fastighet. Ni har ju, när vi ändå kommer in på kapitalstruktur och så har du ju ändå ett mandat att återköpa egna aktier. Hur ser ni på det? Jag tänker på om substansen faller ner, så finns det väl skäl ur aktieägarperspektiv att återköpa aktier, tänker jag. Ja, och det har vi gjort ju. Så att vi påbörjade ju det under andra kvartalet och vi har fortsatt här under tredje kvartalet. Ja, och det ska fortsätta. Ja, men alltså det är ju det mandatet som stämman har gett oss ju. Så det gör vi. Och det var 10%, va? Max 10%. Jag vet att du var inne på det också på en av dina slides, och vi har fått en fråga kring elpriset. Man kan ju tolka det så här då, att ni värmer husen med fjärrvärme eller något liknande, antar jag, för att när det är väldigt låg exponering mot elpriset. Ja, men vi har ju det, så att det har väldigt mycket fokus, men totalt sett så är det ungefär 7% av vår kostnadsmassa är ju då kopplat till, helt och hållet kopplat till elpriset ju. Så det är inte så att vi går ju inte under för att nu vi har ett väldigt högt elpris ju. Och dessutom så har vi ju ungefär 40% av våra fastigheter i elprisområde 1 och 2, vilket är ju de norra delarna utav landet ju. Och där är det ju fortfarande ganska lågt ju. Men det är ju klart att det där elpriset är ju ett bekymmer. Och någonstans så tror jag och hoppas jag väl ändå att det som alla politiker har pratat om under valrörelsen, att de faktiskt strider till verket nu här. Va? Och det verkar ju ändå finnas någon typ av politisk enighet att elpriset är ju på tok för högt ju. Så att jag försöker vara lite positiv där. Ja, men det är rätt. Vi avslutar med något positivt. Ja. För vi måste gå vidare, Andreas. Stort tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Intressant fastighetspresentation. Vi ska gå vidare i programmet, och nästa bolag upp är Newbury Pharmaceuticals.
går vi vidare i programmet som sagt och nu ska vi lyssna på något som väl är typiskt för det här området i Ideon. Vi ska lyssna på hälsovård. Vi har Newbury Pharmaceuticals på plats. Välkommen Lars, kör igång. Mange tak. I'll do this in English, although I'm Danish, but my English is better than my Swedish. So thank you very much for tuning in today to listen to Newbury Pharmaceuticals. Newbury Pharmaceuticals have an ambition of building a Nordic powerhouse based on being the locally preferred partner that knows the market best. We do that by bringing pharmaceuticals to market that are within treatment areas like oncology, rare diseases, neurology. And my name is Lars Meiner. I have a background from the pharmaceutical industry with plus 25 years of experience in international business. I've been leading affiliates and businesses in Europe. I've been leading businesses outside of Europe. I've been doing a lot of business development, M&A activities, and been building organizations globally for the past 25 years. Leading Newbury Pharmaceuticals is bringing all of that together, and I can really use my knowledge from that. But I'm not alone, and I'll get back to that in a minute. We need a disclaimer, but more importantly, while this disclaimer is up there, I can say that what I'm going to present today is our business model, our portfolio, and then what a snowman means to Newbury Pharmaceuticals for the future. So that's a cliffhanger. So basically, Newbury Pharmaceuticals is a strong team of what I say industry veterans that have a common vision of building a hybrid pharmaceutical company focused on specialty medicine, prescription drugs, innovation, and brands. I'll get back to that during this presentation, what that entails. We want to be the local champion and alternative partner of choice based on aggressive portfolio growth, M&A activities, and strong sales growth also, translating all of our BD activities into sales activities. We have so far built a strong portfolio of 30 products, and we'll get back to how that will play out over the next coming years. But we have a strong portfolio with high revenue and margin outlook. So ultimately, the goal is to build a Nordic powerhouse, a top hybrid pharmaceutical company. And we're doing that based on a strong team of people who bring knowledge, experience, and the energy and passion to drive the growth of Newbury Pharmaceuticals. The founder and chairman is Carl Carlson, who built Bluefish Pharma many years ago. Bluefish Pharma today has a sales of around 400 million Swedish kronor, is represented in a number of countries. Carl Carlson has sold all his shares in Newbury Pharmaceuticals, but is taking the learnings into establishing, all the shares in Bluefish Pharma, and is taking the learnings into Newbury Pharmaceuticals going forward. Besides that, a strong team of Fredrik doing sales and marketing, Andrea doing business development, Katarina doing regulatory affairs, and we together, the management team, is bringing a lot of solid experience in driving the business forward. In addition to that, of course, CFO also in place with Christopher. So why invest in Newbury Pharmaceuticals? Basically, we have a strong pipeline with focus on specialty medicine and brands, and I'll get back to why that is important later. We are rapidly scaling up for commercial launch of our products and expect to see sales growth over the coming years. We have successfully built and shown that we can build a strong pipeline with potential to increase that pipeline going forward. And the portfolio has already started to generate the first sales with the products in the market. So step by step, we are growing the business, and that is what we will see also during this presentation. So ultimately, that should create value for shareholders with future increase based on future reported sales figures and business development activities. The business model we are running is a very selected one where we have chosen to focus on the late stage of the value chain. We focus solely on regulatory affairs, pricing and reimbursement, and commercialization of the products. So we rely heavily on partners that can produce, document, develop products, and then we can in-license those
with a focus on the Nordics for the time being. And that's where we today have around 5 partners that have supplied us with products out of the 30 products that we have this far in-licensed. And that is a platform that can be grown, and that is the ambition also going forward to grow that platform with strategic partners as well as more products. The products that we are looking to in-license is, as I said before, prescription medicine. It is within the range of specialty medicine or own brands. Specialty medicine, why specialty medicine? Specialty medicine is characterized by being complex diseases, complex treatment algorithms, and complex products, often for chronic diseases or rare diseases, and often difficult to produce. And that gives also an advantage in when we are bringing products to market where we see less competition if there are difficult to produce products. Specialty medicine also make up around 2/3 of the global spend of medicine today. So if we go 10 years back, specialty medicine accounted for 1/3 of the spending, whereas today it is 2/3 of the spending. So this is also an area where there's been a lot of innovation and thereby also a lot of opportunities for companies like Newbury to go in and compete with originators and bring affordable medicine to market. Own brands can be products that have an advantage, be it a better dosing form, a better posology, improvements compared to existing medicines, and then we will be branding those products. And the commercialization strategy or the go-to-market strategy will differ for the 2 brands. The specialty medicine, which is comparable to an originator, will go into tender business and be exchangeable, requiring less sales and marketing activities, whereas own brands will require investments in marketing and thereby also higher pricing points. And that's why we have a hybrid where we can balance the both kind of portfolio and thereby also build a balanced portfolio with that over time. As I said, we are focusing on oncology, where we have our main share of products today, but also focus on rare diseases, where we can bring innovation to rare diseases, and neurology with a strong focus on multiple sclerosis. The pipeline that we have built is a pipeline of 30 products. Majority of those are within the 3 indications or disease areas that I highlighted before, but we also have other products that have interesting profiles and are interesting go-to-market products also, which we'll see later on, where we'll deep dive on one of the products here. What's important to say is that the first 4 products have been registered in the Scandinavian market. The first product has been launched, and what we'll see is that there will be a steady stream of launches over the coming quarters, months, years, with the pipeline being rolled out in line with loss of exclusivity or opportunities arising in the market. We are continuously screening for new opportunities and will have an ambition of building an even stronger pipeline going forward, adding products to this 30 product strong pipeline. One of the products that we are aiming to launch is tetraglutide Newbury, which is a very rare opportunity for a company like Newbury, where we will have access to launching this product in Scandinavia or the Nordics and competing with the originator that is currently on the market. It's a rare disease, short bowel syndrome, which is characterized by fewer patients, but also very high pricing points, and hopefully also less competition once we get to market, because we believe that this is one of the examples of a difficult to produce product where we can have a benefit and a strategic advantage in the market, bringing this product to society. Another product that we aim to launch is liraglutide. Liraglutide is for treatment of
type 2 diabetes, currently marketed by Novo Nordisk. And here we are launching into what we call launching a competitive product into a blockbuster segment. This is a high treatment area in terms of patients, but also a very high cost to society in terms of cost for treatment of diabetes too. So here we believe that we can add value to society and certainly also patients in the respect of bringing this product to market when opportunities arise for that based on loss of exclusivity from the originator. We also have a number of oncology products, and I will not go into details on all of the products that we have in terms of oncology products. But here we're building an oncology platform where we can compete in tenders and add benefit to society by being competitive and thereby reduce medicinal spending for society and thereby also free up money for innovation and new products. And we believe that we can have a steady launch of products within the oncology space over the coming years. To me, launching products like teduglutide, liraglutide, oncology products is a testimony to specialty medicine, but it's also a testimony to bringing products to market that has a significant impact on patients' lives and are adding value to society in terms of bringing down costs for society. So, as I said in the initial presentation here, it's about building a snowman. And what we are doing is that we have started building this snowman. We have started by launching the first product in the market. We have more products lined up to be launched. And building that snowman requires that you start with a snowball. And this is the snowball effect that we see going forward in terms of launching more products. So grow the snowball to grow the business. That is how we see the business grow. The more products we get to market, the bigger the snowball will get. And as we go on, we aspire to build a very nice, strong snowman. And we will also be able to have a more balanced portfolio with more products, which also allow us to balance out opportunities and risk in the portfolio. So the more products we get to market, the more balanced portfolio and the bigger sales we will also generate. In terms of strategy execution, then we are right on plan, I would say, in terms of what we have set out to do. We have built the foundation in the respect of having the necessary approvals in place, having robust systems, having the team in place to continue build the business, and we have in-licensed a number of products that can generate sales over the coming years. Now we are in the phase of scaling for growth, and we have launched the first product in the market. We will soon be launching more products, and as we approach 23, 24, more products will be coming to market, and we will see growth from those products coming to market. At the same time, we are looking for new opportunities. That could be licensing deals, that could be distribution agreements, that could be M&A opportunities, and are starting to build a more specialized, focused commercial team to support the launch of the products that we will see in the future. Later on, we hope to expand further, manage the hyper sales growth that we're going to have, making sure that we stay entrepreneurial and can basically put more products into the platform that we are building, because it is a platform that we are building with the house that we have now, the platform that we have now where we can in-license the number of products and bring those to market. So that will certainly give us an opportunity to further expand. That could be within products, M&A opportunities, or it could be market expansion. But for primary now, focus is on bringing the 30 products that we have on hand out in Scandinavia, and then looking for further business development opportunities. In the short term, what is on my desk when I meet Monday morning
is basically three areas. We need to secure that we are maximizing the commercial value of the products that we are launching. We need to maximize our business development opportunities, and we have constantly a lot of dialogue with potential partners where we see opportunities to further expand the business and bringing new products, either near term or long term. That can be dependent on the opportunities. And of course, making sure that the organization is fit and able to execute for results, making sure that we have the right competences, the right systems and structures in place to support the growth of the commercial launches and to support the business development opportunities. A key part of that is to make sure that we have a regulatory machine that is running to make sure that the products are registered and approved in time so that we can launch as quickly as possible once patents are going out of patent, our products are going out of patent. So in short, we are building a Nordic powerhouse based on a hybrid business model. We have this far shown that we have solid achievements in place. We have built the robust systems and a strong pipeline. We have gained the necessary approvals from authorities, and we start seeing the benefit from the many registrations that we have done. We have already 4 registered products, but 15 lined up in the process of being registered. And we will slowly but surely be launching products as we move on in the coming years and quarters. We have a strong team in place with a proven track record. We are building towards becoming a Nordic powerhouse with the necessary systems and pipeline that already is established. The organization is there, and we're open to explore further business development opportunities. The strategy is very clear. We focus on the later part of the value chain with a focus on prescription medicine within specialty medicine and own brands. And that gives us a very unique position in the market, a unique position where we can attract partnerships from outside, partners that are looking for a partner that is focusing on the Nordics and is not cherry-picking on a pan-European scale where a partner would cherry-pick and only go for Germany and Italy and Spain, but actually a partner that is fully focused on the Nordic markets. We have strong partnerships, and we rely on partnerships to further grow the business, but we also want to expand the number of partnerships as we move on, because we believe that partners can bring more value to Newbury, and thereby also more products and opportunities to market. We are positioned to grow. We have the pipeline in place, we have the organization in place, and potentially over time also opportunity for transformative deals can be done because we have the platform from where we can grow. So ultimately, we believe that we can be the local champion and the alternative partner for companies looking to be represented in the Nordics. We strive to have a positive impact in society by bringing products to market that bring benefits to patients, benefits to society, and of course also strive to have an impact on bringing benefits to shareholders and thereby grow the snowball, grow the business. And we're doing that based on our culture of deep knowledge of the markets, an openness and a curiosity to find opportunities in the market, and maintaining this entrepreneurial spirit that we have been born with from the beginning. Thank you very much for listening, and I hope we'll have good questions. Thank you very much for an interesting presentation, Lars. Thank you. And you're a fairly new company. I think the IPO was in February, right? IPO was in February, yeah. Yeah. So company is around plus 2 years old. Yeah. A young organization, yeah. Yeah. I want to remind everybody that you can send in questions to us if you want me to ask any questions to Lars. I think I start off. You have approximately 30 products, right? Or Yes. maybe exactly 30 products. How many do you think you will have in a few years? That's a good question because we have built the portfolio now based on, happen to be 30 products.
But also the beauty of having a portfolio with 30 products is that now we have a good platform. So we don't necessarily need to double up. No. Because now we have also the luxury of picking and choosing a little bit more selectively in terms of where do we want to go and what are the opportunities, and maybe go for some higher bets instead of having many bets. But I believe that we will have more products. Putting a number, it's difficult because ultimately it's about growing the business, growing the snowball. And some products may contribute more, whereas others less. So the only thing I can say is there will be more. No, I think because you mentioned the M&A, and should we expect that you also can divest any products, or do you think you will? I mean, no, can it go only one way, or yeah? We are looking to, if it is M&A, then we're looking for products that would complement our portfolio, our strategy. That could be branded products that fit into our portfolio, branded legacy portfolio, which is not nurtured by existing companies, where we can give more life to older products and bring those to market. So I don't expect that we will see divestments from where we are today, but rather look at opportunities at hand. Yes, to add on. When it comes to your organization, how far have you established your organization? I mean, if you look at the table, you have quite a lot of launches in the next couple of years. Do you need to strengthen your organization more? I read that you hired a business development manager, Andreas. We recently hired a business development manager, that's correct, and that is basically to strengthen the ambition of growing the business even further with distribution agreements, with more licensing in-licensed products. The commercial team will be built as we progress towards the launches which require a commercial team. If you remember the slide with the tender business and the marketing part, then the initial products that we're launching is within the tender business, exchangeable business, which doesn't require a commercial team in the market, but more playing on tenders. Whereas once we get to some of the other products later on, we will need a commercial team to support the sales and the products in the market, and that's where we will build the commercial team. But not imminent. No. So it's like 18 months or something like that? Yeah, okay. What kind of risks do you see going forward? I mean, you have quite a lot on your table, as you described when you come in Monday. And is it the execution on this driving growth, or what are your headaches? So I wouldn't say I have headaches. I have things that I look towards, of course. Yeah, of course, maybe. Well, on risk side, of course, we are not in control of how authorities are approving our products. The beauty is that our products are tested and tried and will get registered. So it's not that we have a risk like many other companies in terms of R&D risk with phase 1, phase 2, phase 3. These are proven products that can be registered because we are competing against an originator. What we're not in control of is the speed of how authorities are working, and we do see differences across Scandinavia in terms of speed. Sweden is very fast. Other companies are less fast. Other countries are less quick. So that's one of the obstacles, you could say. Then, of course, competition is always there. Difficult to predict how competition is driving the business forward. And that's the name of the game, that we're competing with other companies. And that is something we need to be mindful about, of course. Yes, of course, Lars. When it comes to when you present Newbury to different possibilities to in-license products, how is your competition compared to other players in the market? Do you think? The competition is, of course, there in terms of opportunities similar to what we have seen in the market. But so far, we have been able, based on our deep knowledge of the market
our strong network that the management team and the board is bringing to the table, where we can open up access opportunities, and that is what we are leveraging to build the portfolio. Competition is always there, but what we can offer is the deep focus on the Nordic markets and a commitment to grow the business, and that has so far proven to be enough. Yeah, I understand. I have a question from the audience when it comes to the financial details of you didn't mention that, but when do you think you will be a profitable company? We have set out some targets in the IPO process. I'm currently in silent period because we have quarterly results being announced, so I cannot speak to financials today. No, but the IPO had ambitions set out in terms of financial targets, and that's what we are striving towards to become have positive cash flow end of 23. Yeah, but I looked at your last interim report. You had like 35 million or something in your in cash, so you don't need to raise money at the moment, right? No, that's not on the table. I think that's important. That's not for on the people table at the moment. No. Yeah. And your burn rate is how much at the moment? We can sustain from where we are today. Interesting. When it comes to license new products, do you think you will widen the number of different diseases that you cover, or yes, I think we will see new indications being, let's say, given priority. What those will be depends on the opportunities and the loss of exclusivity also for the individual products, where we can tap into products that will compete with the originator. So I do believe that we will see other indications or disease areas being opened up. Yeah, sure. When you license product, do you license locally? I mean, we are now in a very R&D heavy industry, I think. We are certainly looking at and discussing with Nordic players, but the majority of opportunities is elsewhere in Europe, I would say. Yeah. So that's where we are looking. Our head of business development is, for the same reason, based in Switzerland. Yeah. In order to broaden the network and be more present in Europe than in Scandinavia in terms of business development opportunities. Yeah, okay. I mean, we have a downturn in the economy with inflation and interest rates and everything. I think the news is quite bad at the moment for everybody. Yeah. How is that affecting you? Is it affecting your business in a way, do you think? We are in the lucky situation that we don't have any debt. No. So we don't need to speculate about interest rates. No. We do see the challenges in society and so on. Yeah. What I foresee is that there will also be a pressure on medicine spending, because society is also needing to find ways to balance the bill. And that's where we actually see an opportunity for a company like Newbury Pharmaceuticals, because we can actually help society bring down the cost of medicine by bringing affordable medicine to market, and thereby reduce the spending on medicine, give access to more patients which probably have not been eligible for treatment because costs have been too high. So that's where we see an opportunity where we actually could benefit from a more strict focus on cost containment in the area of medicine spending for society. In terms of prices, then many of the products are in tenders, and that's where we need to control our prices and bids and so on to stay profitable. But that's in our own control, you could say. Of course, we need to negotiate well with our suppliers, and that's what we are doing. Yeah. But we are not forced upon things from the outside, you could say. So I see it more as an opportunity, actually. Yeah, and in the long term, you will see raising sales because of the snowball. Yeah. The snowball will grow, and the more products we bring to market, the more sales we will also generate. Okay, thank you very much, Lars. We need to move on. Thank you. Time flies. Vi kommer tillbaka alldeles strax. Då är nästa bolag på scen, och det är ett lokalt bolag i form av Probi.
Okej, vi ska fortsätta här programmet. Nu har vi ett av grannföretagen på scen här, Probi. Ni sitter väl tvärs över vägen här. På scen har vi CFO Henrik. Välkommen. Stort tack. Tack för att jag fick komma hit här. Ja, mycket riktigt. Vi har cirka 100 meter att gå hit, så det känns väldigt hållbart sätt att ta sig hit idag. Jag heter Henrik Lundqvist, arbetar som CFO på Probi. Har jobbat där i cirka 3,5 år. Disclaimer, jag låter den ligga på lite grann här, följaktligen. Men annars, så det vi tänkte prata om idag är egentligen det här, den probiotiska marknaden, tänkte jag börja med. Tänkte prata lite grann om Probi givetvis, vad är det vi sysslar med. Och sen så skulle vi titta lite grann på siffrorna också, och sen på slutet så har vi lite tid avsatt till frågor också. Om vi börjar med att titta lite på Probi, så grundades Probi 1991 av en grupp kirurger som när de håller på och opererade så märkte de att de hade bra resultat på själva operationen, men själva bakteriefloran i samband med dessa blev inte riktigt lyckad, och på den tiden så handlade det egentligen om att döda alla bakterier. Då använde man sig av antibiotika, men de hade en annan tes att man egentligen skulle använda sig av bakterier, eller goda bakterier i samband med detta. Så där kommer bolaget ifrån. Vi sitter som sagt 100 meter bort, huvudkontor i Lund. Vi finns på cirka 40 marknader. Den gamla traditionella marknaden skulle jag säga är Europa, hemmamarknaden, men även i Asien och i USA finns vi. Vi är cirka 180 anställda, varav 120 finns i USA där vi har våra tillverkande enheter. Över 400 patent har vi i vårt portfölj. Omsättningen förra året låg på 658 miljoner med en hygglig lönsamhet på 28% EBITDA-marginal. Soliditeten är god i bolaget, 90%, inga externa lån, och vi är givetvis då noterat bolag på midcap Nasdaq med ett börsvärde på runt 3 miljarder. Det här skulle jag vilja visa vårt strategihus som vi kallar det. Vår anledning till att vi kommer till jobbet på morgonen är egentligen att vi har en vision om att förbättra människors hälsa och välbefinnande världen över. Detta hänger ju väldigt väl ihop med ett av de globala målen från FN kring att bidra till ett hälsosammare liv. Men givetvis finns det andra av de FNs globala mål som vi också riktar in oss på kring agera ansvarsfullt och stoppa klimatförändringar. Vi har kärnvärden, 4C, och sen så har vi våra strategiska pelare som handlar om hållbar tillväxt, ledande inom forskning och utveckling, men även tillverkning. Och jag ska berätta lite grann mer om de här 3 strategiska pelarna. Lite kort bara om vår affärsmodell. Viktigt att poängtera kring Probi är att vi inte säljer till slutkonsumenten, utan vi är business to business. Vi säljer till någon annan som i sin tur går ut med marknadsföring och försäljningskampanjer mot konsumenten. Vi börjar, vår ursprung kommer från forskning och utveckling. Vi tar fram koncept, vi kundanpassar koncepten, vi tillverkar och sen så levererar vi en färdig produkt som vår kund i sin tur kan sätta på hyllan eller sälja online. Det är viktigt att ha den distinktionen också. Och givetvis i alla dessa stegen så har vi en dialog med kunderna. Vad vill ni ha för typ av claims, eller vad är det för format ni vill sätta på hyllan? Är det en kapsel, är det stickor eller är det något annat format? Den probiotiska marknaden finns ett antal trender som driver den. Vi har givetvis på sistone har vi corona som har drivit ett visst beteende. I början på coronapandemin så var många väldigt intresserade av sin immunhälsa, ett immunförsvar. Så då togs det en hel del kosttillskott som var fokuserade på det. Vi kunde också se att folk var bättre på att ta den rekommenderade dosen. Om det var en kapsel på dagen så tog man det under covid. Det här är en trend som vi känner har fortsatt också. Folk är mer benägna att faktiskt hålla eller följa compliance eller rekommendationerna på hur mycket man tar av kosttillskotten. Vi har en större och äldre befolkning som också ska driva tillväxt på den probiotiska marknaden. Det finns vetenskapliga framsteg som kan leda till helt nya applikationsområden när det gäller probiotika.
Högre levnadsstandard, medelklassen runt om i världen ökar och ett ökat fokus på egenhälsa. Folk är beredda att betala mer för den egna hälsan och investera i kosttillskott. Och sen är det här en produkt som lämpar sig väldigt väl att ha som onlinehandel. Har man väl sålt in produkten så finns det möjlighet att bara beställa den. Och nu pratar vi i slutsteget då mot konsument. Och tittar man på marknadens storlek så ligger det någonstans mellan 6 och 7 miljarder US-dollar. Och vi har lite olika geografiska tillväxt mellan dem. Man tänker sig att den här marknaden ska växa någonstans med cirka 4% per år fram till 2026. I USA, som historiskt har varit den absolut största marknaden, där är tillväxten lite lägre för tillfället. Den är ungefär flat till lite avvikande till och med. Medan då i APAC, alltså Asien, där är den förväntade tillväxten ungefär 7% om år. Så den asiatiska marknaden förväntas gå om den amerikanska marknaden här inom ganska kort. Vilket är ett litet trendskifte här. Medan den europeiska taktar på ganska jämnt, så som den har gjort historiskt också. Om vi tittar på vårt portfölj så har vi 2 koncept. Vi har ett koncept som vi kallar för Cleanback. Där som finns produkter som har vetenskapligt dokumenterade hälsokoncept i sig. Det är inte bara en studie som har gjorts på dem utan ett flertal studier och det är gjort enligt konstens alla regler med placebokontrollerade, dubbelblinda, randomiserade studier. Och ofta också på en ganska stor population. Och ibland kan man ju bara ha tur i en studie och då gör vi alltså uppföljningsstudier också för att verkligen säkerställa att resultatet är korrekta. Och sen så har vi en produktportfölj som är lite lägre vetenskaplig höjd på. Som man lite snabbare kan sätta på framförallt den amerikanska marknaden där man kan bygga ihop olika stammar för att snabbt få ut en produkt på marknaden. Det kan också vara produkter eller stammar som håller på att genomgå kliniska prövningar som kan ta sig upp till lite mer vetenskaplig höjd. De produkter som vi har på marknaden, på den svenska marknaden kan jag nämna några. Provivan känner många till, det är vår bakterier som finns i Provivan. Probimage finns på den svenska marknaden också, har en väldigt stor marknadsandel, upp mot 50%, någonstans mellan 40 och 50% av den kategori som finns på apoteken. Och tittar vi på den geografiska fördelningen av vår försäljning så är USA absolut den största marknaden för oss. Vi har cirka 73% av vår försäljning till den marknaden. Medan cirka 19% då baserat på fjolårssiffror i Europa och 8% i Asien. Och tittar vi på den genomsnittliga omsättningsökningen de senaste åren så har den uppgått till cirka 8% årligen. Jag kan väl nämna här att det finns en liten peak i 2020 också där vi nog fick en liten pandemieffekt. Där omsättningen gick upp, som sagt tidigare, där immunhälsan framförallt var ett område som många individer fokuserade på. Vill också poängtera lite grann kring partnerskap. Det är någonting vi jobbar aktivt med. Det kan handla om nya produkter. Här är ett exempel, Bliss Technology, som är ett noterat bolag i Nya Zeeland som vi investerade i förra sommaren. Dels ett ägande men framförallt ett licens- och distributionsavtal. Vilket innebär att vi får lov att använda deras stammar och tillverka dem och därefter sätta det i händerna på vår säljstyrka som sen kan gå ut till marknaden. Och vi har lite milestones under det första dryga året här då kring teknologiöverföringen. Vi producerar vår första batch här i våras så nu känner vi oss redo egentligen att penetrera marknaden och gå ut och sälja de här bakterierna. Men som sagt, det här är ett tydligt exempel på hur vi vill jobba och hitta nya partnerskap. Forskningen sitter ju i vårt DNA. Återigen, det här vi kommer ifrån, Lunds universitet på 80-talet. I lokalerna här borta så har vi cirka 15-20 personer som är dedikerade inom R&D. Har gjort över 100 kliniska studier över åren här och över 300 vetenskapliga publikationer och återigen mycket patent i portföljen. Och vi investerar cirka 6-7% av omsättningen varje år in i R&D-plattformen.
tittar vi lite grann på vad vi sysslar med just nu inom R&D, så har vi de befintliga hälsoområdena som då illustreras här, den lite orangea cirkeln eller ellipsen kring maghälsa. Vi har ett projekt som vi håller på i Kina och tittar på den, där vi tidigare kanske bara har tittat på den europeiska populationen, men i Kina så har man äter annorlunda eller äter annan mat och man har en annan bakterieflora i kroppen, vilket gör att vi vill testa våra stammar på den populationen och se om vi får motsvarande resultat. Så det är en spännande studie vi har framför oss här. Benhälsa är en studie som vi sysslat med för några år sedan också, fick jättefina resultat, och här är egentligen en uppföljningsstudie för att validera resultaten från förra studien som sagt var väldigt bra för oss. Sen finns det andra områden kring sporformare och kvinnohälsa och även kring stress och sömn. Så vi har en spännande pipeline när det gäller R&D-portföljen. Tittar vi lite grann på vår tillverkningsprocess så börjar vi småskaligt. Vi börjar med bakterier, enstaka bakterier som man sen ska få upp i industriell skala. Så från bakterien upp i en glaskolv upp till tanks, stora tanks som rymmer någonstans mellan 5 000 till 10 000 liter. Och därefter så centrifugerar det, tar bort vattnet och sen så gör vi pellets av det och sen så skickar vi det, eller så maler vi pulvret för att få, eller maler den här massan för att få ett pulver, så sen kan vi då göra det här pulvret till kapslar eller applicera det i någon form av matprodukt eller liknande. Tänkte poängtera här att varje gång man utsätter de här bakterierna för en förflyttning i processen, så det är levande materia, så det finns alltid en risk i den här förflyttningen. Därav att det finns väldigt många kvalitetskontroller inbyggda i processen och se så att vi verkligen levererar det som är utlovat. Men det värsta som kan hända är ju att bakterierna dör i processen. Men som sagt, det här har vi väl lång erfarenhet på och har satt in de kontrollerna som behövs för att säkerställa att vi har hög kvalitet i produktionen. Lite kort kring finanserna då. Vi rapporterade det här i somras, det andra kvartalet. Vi hade en omsättningstillväxt på 10% rapporterad, ska jag säga, för vi har rätt mycket hjälp av den svaga svenska kronan. Så rensat för valuta så var det ungefär i nivå med fjolåret. Tittar man på de första 6 månader aggregerat så rapporterade vi 329 miljoner mot 329 miljoner året innan. Vilket kan ses vara i nivå, men valutarensat så är det lite ner jämfört med tidigare år. Det vi ser då på de olika marknaderna är ju egentligen att om vi tar hemmamarknaden Europa så är den ganska stabil för oss. Återigen växer lite grann marknaden. Asien, viss tillväxt där också, men den är ganska liten för oss. Och fastän vi har ganska bra tillväxt på den marknaden så genererar den inte så många miljoner för oss som vi skulle vilja. Och däremot den amerikanska marknaden där har vi haft lite utmaningar och givet då marknadstillväxten som har varit lite stökigt, och det finns en viss försiktighet skulle jag säga bland våra kunder också för tillfället kring att lansera nya koncept och liknande som vi hoppas ska bli bättre här framöver. Något som vi var väldigt glada över i andra kvartalet var, trots det här lite svårigheterna i USA, så vår marginal gick upp. Vår lönsamhet gick upp, vilket var hänförligt för att vi lyckades få igenom mer volymer genom vår fabrik i USA. Så vi har balanserat om från att ha köpt in rätt mycket till att få över det till insourcade genom produktionen, vilket hjälper vår lönsamhet givetvis. Tittar man på balansräkningen så nämnde jag i början att vi hade en soliditet på 90%. Ja, vi har inga externa lån. Vi har en kassa på runt 300 miljoner svenska. Det här vill vi givetvis inte bara sitta där, utan vi jobbar ju aktivt med en förvärvsagenda här. Så det är sättet vi vill använda de här bitarna på.
Och sen så avslutningsvis så skulle jag egentligen bara vilja peka på några saker kring Probi som investering. Probi är en långsiktig hållbar investering. Vårt fokus är, som jag började egentligen med, det är att bidra till ett hälsosammare liv och en friskare planet. Och vi tycker att marknaden den växer med de här 4% varje år. Det kommer öka efterfrågan på probiotika. Vi som bolag har ett starkt fokus på tillväxt. Vi har ett finansiellt mål om att nå en tillväxt med 7% om året. Vi har inte nått det de senaste åren, men där är vi fast beslutna om att ta oss dit. Forskning och utveckling är någonting vi är väldigt stolta med och vi vill fortsätta vara det bolaget som håller den här höga standarden och är innovativa, kommer fram med nya koncept löpande. Traditionellt sett har det varit väldigt mycket kring maghälsa, immun, men det finns nya spännande områden. Munhälsa, vaginal hälsa, stress och så vidare. Det finns mycket spännande ute där som fortfarande är väldigt smått. Och sen så tror vi att vår egna tillverkning är en fördel för oss också. Vi har hela kedjan, vilket är inte alla våra konkurrenter har, men vi har faktiskt från forskning, utveckling, formulering över då till tillverkning. Vi kan sätta produkter på hyllorna till våra kunder där de är med och bestämmer hela vägen egentligen vad som man ska ha ut på marknaden. Tack för mig och där lämnar jag över ordet. Se om det fanns några frågor här. Tack för detta Henrik. Väldigt intressant. Kul att ni fortsätter att växa globalt. Jag vill påminna alla om att skicka in frågor om ni har detta. Jag tänker vi kan börja med det här du nämnde, 300 miljoner skuldfritt. Vad är det för typ av förvärv ni tittar på? Jag vet att ni har gjort något nere i Nya Zeeland. Ja, precis. Det här som jag pratade om, Bliss Technologies, det var ju ett litet sådant förvärv där vi fick ett litet insteg och adderade någonting till vår produktportfölj. Det är typiskt ett som vi skulle kunna vara intresserade av också framgent. Den typen är absolut ideala. Bolag som har ungefär samma profil som oss, samma värderingar kring liksom science first. Den typen är superintressanta för oss. Men det kan också vara tillverkning. Vi har ju till exempel Asien där vi är lite underpenetrerade skulle jag säga. Det skulle vara en intressant marknad för oss att komma in med tillverkningskapacitet också. Inte bara en produkt utan även tillverkningskapacitet. Så jag skulle egentligen säga att det är väl framförallt de områden. Nya produkter in i portföljen, sätt i händerna på vår säljkår. Skulle kunna få ut det rätt så bra i våra kanaler. Alternativt då mer kapacitet eller tillverkning i vissa strategiska regioner för oss. Är det väldigt viktigt med tillverkning lokalt? Om ni förstår. Ja, men där sitter mycket av vårt värde. Det är inte helt enkelt att fermentera och tillverka de här bakterierna. Så vi anser ju att det är en konkurrensfördel att syssla med den delen. Alltså det där tycker vi absolut det är. Och sen så har du ju hastigheten givetvis också att sitta lokalt i Asien. Idag behöver vi skicka från USA eller Europa och det tar tid och det är inte alltid kunden har liksom den tiden. Det är ganska långa ledtider på den här typen av produkter att sätta igång en sån här process. Så jo, absolut skulle det vara en konkurrensfördel att vara i Asien. Jag tänker så att man förstår det, Asien är ju en väldigt stor region kan man säga. Och finns det några särskilda delar av Asien som är mer prioriterade för er? Absolut, det är inte så många länder som vi verkligen fokuserar på utan det finns några stora som gör jobbet eller där marknaden är stora. Kina givetvis. Australien är en annan marknad för oss som är ganska stor. Vi har Vietnam och vi har Korea. Och sen så finns det några andra mindre marknader. Men där har jag nog mappat in liksom de riktigt stora marknaderna för oss. Så förvärv i Kina absolut skulle vara spännande. Ja, just det. Så det är de stora G-länderna i princip som är relevanta även i sådana när ni expanderar. Jag tänkte lite grann på så här med kostnadsinflation och liknande som ändå är på allas läppar. Hur påverkar det er? Ja, vi har ju liten, om vi börjar med energidelen, så här sitter vi i ett kontor. Så det är ju ganska skyddat på det sättet. Vi har ingen tillverkning i Europa utan vår tillverkning sitter i USA och där har inte
energipriserna hänt särskilt mycket med dem än så länge. Så de är ganska skyddade på det sättet. Däremot så inflationen, den har vi ju på vårt insatsmaterial. Så det är någonting vi har fått jobbat med under det här året. Samtidigt som ibland så kan vi sitta på årskontrakt som gör att vi faktiskt vet vad vi betalar det här året. Men däremot vi förbereder oss för 1 januari, nu är det dags att göra någonting i nästa led. Så vi har en viss möjlighet att planera det här också, se till så att vi kan hålla oss neutrala i det här spelet. Så det kan tänkas att ni höjer priserna i er tur för att... Det är det vi gör, ja. Ja, jag förstår. Jag tänkte på det här lite grann med tillväxttalen. De är ju rätt höga. Det är såklart en utmaning. Vad kan man säga om de här mogna marknaderna? Jag tänker Nordamerika då till exempel, som är så viktigt för er. Hur ska man kunna hålla den här tillväxttakten egentligen i de stora marknaderna också? Ja, vi tycker i synnerhet det här segmentet som vi har som vi kallar för cleanback, som är lite mer vetenskapligt validerat. Där tycker vi är underpenetrerade och har satsat mycket resurser på säljresurser och marknadsföringsresurser, saker som vi tror ska ge effekt här över tid. Det tar lite tid med den typen av införsäljning, för det är en annan typ av införsäljning. Det kan ta år att få det på plats. Det är inte lika snabbt som en del andra bakteriekoncept där vi bara liksom kan snabbt få en order och få ut det. Så där tycker vi är liksom underpenetrerade och borde kunna få lite bättre snurr på den delen av portföljen. Ja, just det. Och kapacitet har ni? Kapacitet, vi har ju, vilket jag inte nämnt här, vi har investerat ganska mycket i vår tillverkningskapacitet de senaste åren här. Vi har lagt över 50 miljoner på att uppgradera fabriken kring fermentering just. Så vi har bra med kapacitet för att växa. Du svarar lite på det, men vi har också en fråga från publiken när det gäller det. Produktexpansioner. Och det är det du pratar om, men det gäller även i andra regioner antar jag. Det gäller över hela Probis. Absolut. Om vi tänker existerande eller förvärvsbitar. Förvärvsbiten tror jag det är ju svårt att säga. Det blir ett förvärv antar jag. Organiskt tänker ni väl också antar jag jobba med produktutbudet, eller? Absolut, givetvis. Det finns med i, men det är inte så heller nödvändigtvis att allting måste komma från Probi. Allt gott måste komma från Probi, utan vi är inte främmande för att använda vår kassa till liksom att ta in och licensiera saker också från andra för att se till att vi fyller på. För våra kliniska studier, de tar alltid lite tid, så det är bra att fylla på med någonting under tiden också. Jag tänkte lite grann på APEC och så, för jag vet att det har varit lite tillväxtmässigt, att det borde kunna gå snabbare där och så, att det har funnits synpunkter i marknaden på det. Finns det någon covid-effekt där, tror ni? Eller kan man säga någonting om den regionen? Ja, men det kan man göra. Vi har ju då satsat på Kina till exempel, som har varit en ganska stängd marknad under covid och är fortsatt en stängd marknad under covid, som har haft en liten annan strategi än kanske andra ställen i världen. Där har vi haft svårigheter. Vi växer där ganska bra, men fortfarande från ganska låga nivåer jämfört om vi tittar på hur stor marknaden är där. Så finns det mycket att hämta i den marknaden. Så där finns mer att ta av tycker jag. Men de har absolut haft en hård lockdown, vilket också gäller för Australien till exempel. Så det har varit lite problematiskt den typen av länder att operera i. Ja, men jag förstår det. Och om man tänker så här, det kanske är en styrelsefråga primärt i och för sig, men om man tänker att ni inte gör förvärv, hur länge ska de här pengarna ligga i fickan? Har ni någon tanke där? Ja, det är kanske en styrelsefråga som du är inne på, men absolut det primära målet är ju att göra någon form av förvärv och använda de kassan. Annars får styrelsen titta på andra lösningar, vad man gör med den typen av höga kassa och så vidare. Vi har ju för ett par år sedan så återköpte vi aktier. Det var ju ett initiativ till exempel. Ja, just det. Jag tänker på lite historia här då. Om man tänker att ni vill ha en produktionsanläggning i Asien. Hur har ni gjort i USA och Europa? Förvärvade ni till det eller gjorde ni så här greenfield-investering och byggde allt själva från grunden? Eller ja, men det är en bra fråga. För bakgrunden här, eller legacy Probi, kommer ju egentligen från Lund. Så det var ju snarare ett forskning och marknadsbolag utan egen tillverkning. Men 2016 så förvärvades ett amerikanskt bolag som då satt på fermentering och göra finish format, alltså slutprodukter. Så de är ju adderade i värdekedjan och det har ju
vi sett som en bra fit att vi kan verkligen köra hela kedjan igenom. Så det är någonting som vi har faktiskt förvärvat in. Och då vill jag gärna göra det reptricket igen. Då, just det. Långsiktigt om man tänker tillväxtmässigt i Nordamerika och så, och även i Europa, hur kommer den här tillväxten i ert segment att vara, tror ni? Du var inne lite på det med ert mål. Jag menar, om man tänker på existerande produkter, kommer man klara att hålla så här 8%? Eller krävs det en liksom ständigt breddad portfölj av produkter? Eller hur ska man se på Probi? Ja, men vi tror ju fortfarande på den här 4%, att vi ska få den från marknaden så att säga. Sen så ska vi givetvis ta marknadsandelar förutom dem. Men vi tycker vi befinner oss på en ganska bra ställe med en marknad som växer. Dels med nya produkter eller koncept som kommer in och adderar. Trots att de kanske är små, om vi pratar om munhälsa, om vi pratar om benhälsa och så vidare, så är det saker som faktiskt kan göra skillnad till slut. Va? Idag är väl maghälsa, det kanske är mer än 50% av hela kategorin. Men den förväntas ju då liksom, den vara mer konstant och de andra ska liksom ta större andel av det hela. Ja, just det. Så det finns en saturering, eller man säger, vissa delar. Subsegment kan ha en saturering och så kommer det andra adderas till. Liksom. Ja, precis. Absolut. Ja, men det förstår jag. Jag tänkte på en fråga också som vi fick kring sälj, hur ni jobbar med det. Jobbar ni ihop med partners eller jobbar ni uteslutande själva med det här arbetet? Det gör vi uteslutande själva, skulle jag säga. Det är väldigt få fall vi jobbar med någon annan, utan det är vår egen säljkår som är ute där. Sen så, som sagt tidigare, själva konsumentdelen är ju någon annan som gör. Så vi säljer till en distributör eller onlinehandlare så att säga, som i sin tur tar den sista biten till marknaden. Men vårt säljgäng jobbar med de här företagen. Intressant. Jag tänker på de här nya marknaderna, eller nya, men de här mindre marknaderna som ni hoppas ska bli lika framgångsrika då. Hur ser konkurrensen ut på de marknaderna? Eller hur bemöts ni när ni är ute? Ja, vår marknad så finns det ju några stora drakar som vi ofta möter. Det är Chr. Hansen till exempel. Det kan vara DuPont eller IFF DuPont som är en annan större. Men vi befinner oss inte riktigt på samma plan som de, skulle jag säga. Utan det är gigantföretagen. Utan där är ju vår tanke att vi har en liten annan science-bakgrund som ska göra oss lite unika och lite snabbare också. De är stora drakar och ibland kan det kanske ta tid. Men där hoppas vi att vi ska ha en fördel med att vi kan vara lite snabbare från initiala diskussioner med kunden att faktiskt kunna producera någonting också i slutändan, givet att vi har hela värdekedjan. Ja, just det. Så en servicegrad kan man säga som ni tar betalt. Precis. Det skulle vi gärna vilja liksom trumma lite på att det har vi möjlighet att göra. En fråga också, det kommer en fråga på marginaler. Jag tänker, får ni betalt för det här? Om du förstår min fråga, det här science, om man har ett science-antagande, ser ni det i era marginaler? Blir det högre? Absolut. Ja, det är en relevant fråga. Vi har ju någonstans mellan 43% gross margin, och tittar vi då lite på de här som vi kallar för cleanback, det mer scientific eller vetenskapliga området, så är det betydligt högre marginaler om man tittar på det jämfört då med de andra produkterna. Så, jag skulle säga att vi får bra betalt på dem. Och en skillnad med den typen av kunder är också att de stannar kvar. Det tar tid att sälja in dem, men det är långsiktiga avtal. Ofta tecknar vi kanske 3 till 5 år med den typen av kunder. Och det är ganska svårt att ta bort vår stam från den formuleringen. Så får man in ett sådant koncept så sitter det där. Ja, just det. Sen ska det givetvis performa på marknaden också. Alltså det ska vara en lyckosam produkt ju. Så den kontrollerar vi inte. Men rent generellt så blir det mindre upphandlingar efteråt för att det sitter. Liksom. Precis, det sitter mycket svårformulerat. Det tar mycket kraft och energi att göra det. Stort tack för en intressant presentation, frågestund, Henrik. Vi måste tyvärr gå vidare. Ja. Och vi ska fortsätta här alldeles strax och då ska vi gå också på ett skånskt bolag, ett konglomerat som heter Midway. Häng kvar.
Vi ska gå vidare här i programmet. Nu går vi från hälsovård då till lite mer industri kan man väl säga. Vi har Midway på scen. Välkomna. Tack. VD Sverker Lindberg och Thomas Hilmsson som är CFO. Kör igång. Tack så mycket. Sverker Lindberg, VD på Midway Holding sedan 6 år tillbaka i tiden. Dessförinnan 6 år på Trelleborg och 20 år på Tetra Pak, så rötterna är skånsk industri. Thomas Hilmarsson, jag har varit lite kortare på Midway. Jag började i somras kring detta. Jag har 17 år i revisions- och rådgivningsbranschen sedan tidigare. Vi tänkte gå igenom 4 punkter i dagens program. Först en kort introduktion av Midway. Sedan prata lite om säkra arbetsplatser. En marknad som vi tycker är spännande. Och sedan lite siffror och en kort avslutning om vårt investment case. Och för er som har varit med ett tag känner till Midway Holding som ett konglomerat. Och det grundades 1989 utav Sten K. Jonsson. Och vi finns på small cap på Stockholmsbörsen. Och från början så var vi då ett konglomerat med fokus på små och medelstora företag. Men vi har förändrat bolaget och är på väg att lämna konglomeratet och bli en industriell koncern. En resa vi påbörjade för 3-4 år sedan. Så idag ser vi oss som en industrialist med fokus på säkerhet. Safe Access Solutions. Tittar man idag då på vad Midway är så har vi 2 stycken affärsområden. Vi har Safe Access Solutions som står för 75% av koncernen och så har vi Industrial Services som står för 25% utav koncernen. Och om vi går in lite mer på respektive del kring detta så kan vi gå vidare. Så har vi Safe Access Solutions där vårt syfte är att skapa säkra förhållanden för alla som arbetar i krävande miljöer. Som exempel på det har vi Vertomax och Novacorp, 2 av våra bolag, som jobbar med fallskydd och kantskydd i trapptorn. Det är det ni ser längst till vänster. I mitten har vi Haki, då har vi byggställningar och väderskydd. Så lite lägre, inte lika höga byggnader, men där man istället bygger runt om kring det också för att skapa säkerhet för de som arbetar där. Och det ni har längst till höger är Span Access där det är skräddarsydda plattformslösningar som används till exempel vid broar för att man ska på ett säkert sätt komma åt att göra exempelvis reparationer underifrån. Industrial Services består av 3 stycken olika verksamheter som alla jobbar inom antingen som är industrialister eller som jobbar med handelsföretag och försäljning och viss del produktion kring det. Vi kan gå vidare. Om vi då ska titta lite djupare på marknaden vi har valt att fokusera på så har vi här en 1 minuts filmklipp från Lund. Ett stort projekt vi har med Lunds domkyrka där man håller på att renovera de 2 taken på tornen. Och vi är med på flera områden. Till vänster så ser ni då vårt väderskydd. Det är en temporär hall där man har lyft ner taken och renoverar då stommarna till domkyrkans tornstak. Där uppe sen är väderskydd som skyddar tornen från att det ska regna in. Och sen är det då stora komplexa ställningar som vi då har byggt upp för att man ska komma åt. Här ser ni då våra väderskydd uppe på tornen och hur det ser ut när man då har lyft av taken på domkyrkans torn. Det var otroligt spännande att vara där uppe. Förutom hardware så hjälper vi då till med att scanna in byggnader när det inte finns ritningar. Och vi hjälper till med att räkna ut belastningar och även digitalt bygga upp ställningarna i datormiljö. Allt för att hjälpa våra kunder att sälja in det här på ett bra sätt. Tittar vi på marknaden och megatrender så är vi väl positionerade. Det blir allt högre krav på säkerhet. Vi ser ökande lönekostnader. Våra system är väldigt effektiva. Vi ser befolkningstillväxt man måste bygga. Och sen urbanisering och att bygga på höjd. Så allting talar till vår fördel för marknaden på sikt. Vi jobbar i 4 kategorier. Dels är det fastigheter, både nybyggnation och underhåll. Men infrastruktur är stort för oss. Industri och energi växer också mycket.
Detta är 2 tidningsrubriker från Sverige och vi tror ju att vi har hög säkerhet, men det finns väldigt mycket att göra även på en svensk marknad. Och tittar man då globalt så är ju potentialen enormt stor. Vår vision i bolaget är safe conditions for everyone working in challenging environments. Så arbetar du ute på ett vindkraftverk på Nordsjön så ska du ha en trygg arbetsplats. Detta är en bild, en stad i Sverige, inte allt för länge sedan. Och vid första anblicken så ser det här tryggt ut. Det är väl inkapslat, det är trygga, raka gångar att gå på. Men tittar man i mitten på bilden så ser man en liten stege. Så man ska klättra upp och där är ju oerhört lätt att ramla ut. Och kommer man då upp på takhöjd så är det ju inte inkapslat utan man kan gå runt och ramla ner utanför. Och detta är då Sverige, en av våra större städer. Och så här ska det ju se ut. Man ska ha nät runt alltihop så att det inte ramlar ner på folk som går under. Till höger är ett riktigt trapptorn där du går hela vägen upp till taket och allting är väl inkapslat. Och hållbarhet blir ju då en naturlig del av ett erbjudande eftersom man ska värna om trygghet och säkerhet. Tittar man på våra strategiska byggstenar så är det ju tillväxt vi är ute efter och vi är på god väg både genom förvärv och genom organisk tillväxt. Vi har hittills sedan 2019 förvärvat 3 bolag och parallellt så driver vi då ett antal tillväxtprojekt för att få igång den organiska tillväxten. Fokus är Europa, men vi tittar även opportunistiskt på Nordamerika genom våra förvärv. Och återigen, komplexa behov är viktigt för oss. Det är där vi ser att vi har vår konkurrenskraft när det är svårt. Och sedan jobbar vi internt med att anpassa oss olika erbjudanden för olika kunder, utveckla produktportföljen och sen ha en effektiv distribution. Här är ju en del, detta är då Storkyrkan och här ser ni hur Storkyrkan såg ut när vi hade skannat in den. Och sen byggde vi då upp ställningarna och så gjorde vi då våra hållfasthetsberäkningar. Och detta är lite unikt och det gör att vi ligger i framkant och hjälper våra kunder som ska bygga upp ställningarna. Tittar man då lite på hur vår förvärvsresa har varit och vad är det vi letar efter när vi gör förvärv i dagsläget, så tittar vi på fokus på bolag med nya produkter och gärna synergier med HAKI-gruppen eller Safe Access Solutions. Ser man de olika kategorierna här så konkurrenter är vi egentligen inte så mycket intresserade av i detta. Vi har en stark ställning med HAKI och det är inte där vi vill gå vidare. Likadant om man går ett snäpp ner i värdekedjan, det är inte där vi vill röra oss uppåt och neråt. Utan det vi ser mer är vad vi har på högersidan här. Vi vill gärna se ett substitut till vad vi har. Ett exempel på det kommer jag till lite senare, men det var när vi gick från att arbeta med ställningar till att istället jobba med säkerhet på hög höjd. Eller där man är i storstäder där man inte kan bygga ställningar runt byggnader på grund av att det är begränsning på trottoarer. Då måste man ha säkerhet inifrån byggnaden istället. Så att hitta substitut till det som vi arbetar med idag. Och den andra delen är nere till höger, närliggande produkter som gör att vi kan få ut mer synergier utifrån vår inköps- och supply chain. Och våra urvalskriterier är tillväxt. Det är viktigt för oss att skapa tillväxt. Det är riskspridning och då menar vi snarare geografisk riskspridning men också ur ett produktperspektiv. Och synergier, hur kan vi skapa någonting mer lönsamt än vad vi hade tidigare tillsammans med vår befintliga portfölj. Och tar man några exempel då så har vi Vertimax Group som vi förvärvade i mars 2021. Och här var det vad jag var inne på, att här har vi säkerhet som är inifrån byggnaden istället från utanpå byggnaden. Så här har ni fallskydd exempelvis om man tappar grejer eller om folk trillar ner. Och sen ser ni även innan kanten så har vi skydd där det är då edge protection, att man inte ska kunna gå utanför byggarbetsplatsen. Att det är med. Vi kan gå vidare till nästa där vi har vårt senaste förvärv, Nova Corp Systems, som är kopplat till geografisk expansion. De finns i Frankrike och Schweiz. De är väldigt likt Vertimax som vi förvärvade. Det vill säga att vi har säkerhet på hög höjd och att säkerheten kommer inifrån byggnaden och inte utifrån.
Där har vi hittat väldigt fina supply chain-synergier med Vertimax och att vi även kan dela depåer och kunder med andra delar av framförallt i Europa med Safe Access Solutions så att vi kan bredda vårt erbjudande. Vad ni ser på bilden här är en specifik byggnad i Frankrike som heter Luma Arles som håller på att byggas och där ni ser våra produkter används i verkligheten för detta. Vi kan gå vidare. Den här bilden är från ett besök vi gjorde i Toronto och när vi ser den här bilden så ser vi en ofantlig potential. För det är så här städer byggs i dagsläget. Man bygger mycket på hög höjd och med urbaniseringen som kommer in, marken kostar mer så bygger man mer på höjden och där krävs det säkerhet av olika slag. Så om man går till nästa bild så ser vi väldigt tydligt här ser ni säkerhet som kommer inifrån byggnaden så att man ska kunna arbeta där uppe utan att kunna trilla ner. Och så här ser det inte ut bara i Toronto där vi har en stor verksamhet utan så här ser det ut på flera ställen i världen vilket gör en väldigt stor potential för den produktportfölj som vi arbetar med. Om vi pratar lite siffror så har vi ett starkt första halvår och förvärv som levererar. Och om man tittar per Q2 nu i år och rullande 12 så är vi över miljarden i omsättning för koncernen. Vi har ett rörelseresultat på 107 miljoner, bruttomarginal 31,8% och en rörelsemarginal på 10,1%. Det här ger en vinst per aktie på 2,96 och vi har ungefär 250 anställda i koncernen. Om man då går vidare och ser vad är det här i jämförelse med vad vi har levererat tidigare så kan man säga att under den senaste 12-månadersperioden så har vi haft en omsättningstillväxt på 49%. Vad som inte är med här då är EBITDA-tillväxten som har varit 69%. Så vi ökar mer lönsamhet än vad vi ökar omsättning i dagsläget. Vilket är väldigt positivt. Och vi har en EBITDA-marginal på 14,7% på befintlig verksamhet som vi arbetar med idag. Så det, om ni ser trenden bakåt här senaste 3 åren så har vi haft en fantastisk utveckling senaste 12 månaderna. Avslutningsvis har vi en bild som då visar vårt investment case. Och vi jobbar ju då med säkerhet och det är det som är vårt fokus framåt. Så vi har lämnat konglomeratet bakom oss. Vi har en väldigt långsiktig strategi och vi ska vara då en industrialist med fokus på synergier och bygga det runt Haki. Och ser vi inga synergier, ser vi inte att vi kan göra något bättre än föregående ägare, då köper vi inte bolaget. Hållbarhet känner vi en naturlig del av vårt erbjudande. Det här med säkra arbetsförhållanden i krävande miljöer är ju vår vision. Så att det känns att det passar in väldigt bra. Vi har en tydlig förvärvsstrategi och vi har en god aktivitetsnivå och jobbar kontinuerligt. Och det är då 3 bolag sedan december 2019 vi har förvärvat. Vi säger att vi ska förvärva 1-2 bolag om året. Vi har en stark balansräkning, utrymme för fler förvärv och vi har långsiktiga huvudägare. Så totalt sett så ser vi mycket positivt på framtiden. Och det var vår sista bild. Då tackar vi för detta. Det är intressant. Alltså ni ska inte vara något konglomerat längre. Det har ju varit en av börsens få verkliga konglomerat. Jag tänker på de här kvarstående delarna då, som finns. Ska det säljas eller ska det vara kvar i den här organisationen? Jag tänker på de här olika enheterna som kanske inte har någon direkt koppling till Haki. Industrial Services. Ja. Den biten, vi arbetar med den lokala ledningen för att utveckla bolagen, men investeringarna och förvärven är fokus på Safe Access Solutions. Så det är där framtiden ligger. Så den här tiden att ni köper något helt annat kommer inte hända? Det kommer inte hända, nej. Påminner alla igen om att ni får skicka in frågor om ni har det till Midway. Jag tänker lite grann, om man tittar på Haki då och säkerhet. Hur funkar den branschen om man ska flytta sig utanför Sverige? Jag tänker att är det inte så här lite reglerat hur arbetsplatssäkerhet och liknande
för olika marknader, eller är det EU-standard på sånt nu? Eller hur? Det är ju mycket EU-standarder så att mycket är väldigt lika och det är därför vi börjar med Europa och tittar på det. Men vi ser ju att Vertomax produkter har passat väldigt väl i Nordamerika. Så att naturligtvis måste vi göra anpassningar där också, men det är inte så stora skillnader. Och vi ligger långt fram i Nordeuropa. Och det innebär att de här trenderna kommer i övriga Västeuropa också och då ligger vi väl positionerade. Ja, just det. Så organiskt tror du på liksom tillväxtstöd. Ja. Ni pratade ju lite grann om det här och jag tror kring värdekedjan förvärv. Vad innebär det egentligen i värdekedjan? För ni sa att ni inte ville röra er i värdekedjan när det gäller förvärv. Vad menar ni då? Ni menar att ni köper en egen? Lite enkelt uttryckt, vi vill inte köpa en kund och konkurrera med våra kunder och vi vill inte köpa ett stålverk. Nej, okej. Ja, men bra. Det var tydligt. Jag tänker på 2-3 förvärv, eller 1-2 förvärv per år. Om man ska in i Nordamerika, då måste det till ett ganska stort förvärv, eller? Hur tänker du då? Ja, men om ni vill etablera det där, det är en ganska stor marknad. Jag antar att om man ska ha en meningsfull storlek och kunna växa från det så behöver man, det är ju ändå världens största ekonomi, till exempel i USA. Om man tittar på Vertomax, bolaget vi köpte för 1,5 år sedan, så startade de ett eget bolag i Kanada, i Toronto och har organiskt vuxit väldigt snabbt och levererar god lönsamhet och bra kassaflöden. Så att nej, jag tror inte det behövs ett större förvärv. Hittar vi ett så gör vi det naturligtvis, men vi har en bra produktportfölj att växa vidare med i Nordamerika. Intressant. Synergier pratar du också om att ni ska kunna bidra, annars är det inte intressant. Hur funkar det om man skulle till exempel etablera sig på andra sidan Atlanten mer i större skala? Behöver man lokal produktion där eller kan ni lösa det härifrån? Vi försöker ju titta på, först och främst är det då supply-synergier och i fallet med Vertomax och med Nova Corp så är det externa leverantörer som vi köper via och där hittar vi har inte lokal produktion utan vi köper från externa leverantörer. I fallet med Haki så är det egen produktion och det är i Skåne och där är det ju svårare att i så fall expandera in i Nordamerika. Så man får välja produktportfölj beroende på vad man ska gå in med. Ja, jag förstår det. Vi har fått en fråga från publiken när det gäller hur ni ser på förvärv och finansieringskostnader och liknande. En lite CFO-fråga. För att vi har ju stigande räntor i världen och rimligen svårare att finansiera. Så är det verkligen en jättebra fråga som kommer in som påverkar, om inte alla så de flesta aktörer i dagsläget när de ser på förvärv. Ur det perspektivet, ökade finansieringskostnader gör att man måste se, när man tittar på investeringscaset, så behöver man lägga på en viss parameter om att man kommer ha kassaflöde i form av räntekostnader eller ökade räntekostnader för det. Så det är klart att avkastningskravet kan öka på viss del eller att man får ta en liten högre riskspridning så sett. Vi har sen med vår historik som koncern så har vi de senaste åren varit väldigt konservativa och restriktiva till riskspridning. Och det är någonting som vi fortsätter med. Och ambitionen om 1-2 förvärv per år är absolut görbart även i framtiden. Men det gäller att ha en bra kassagenerering ifrån den operativa verksamheten. Och det gäller att inte sätta sig i för stor finansiell risk ifall räntorna sticker ännu mer kring det. Så att det är en balans som man får ha, men absolut påverkar det avkastningskraven som man ser på förvärv. Och där är det en liten obalans idag. Om man tittar på säljare så är sitter man lite kvar i samma förväntanskap när man ska sälja sitt bolag, medan förvärvare kommer in med att nu har köpeskillingarna gått ner en viss del. Så att det skapar en viss förväntanskap på marknaden just nu. Men det gäller att jobba aktivt med det här och försöka sia in i framtiden. För att ett förvärv ska finansieras under längre tid och ofta räknar man på flera år. Så att det får beaktas i kalkylen. Men vi ser fortfarande att vår ambition med 1-2 förvärv kommer att ligga kvar. Även med dagens räntenivåer. Spännande. Har ni sett någon ökad aktivitet i den här lite mer ekonomiskt stressade miljön? Jag tänker på just förvärvssidan.
Ingen större skillnad, nej. Jag tänker, ni har ju en stor exponering mot byggsektorn och vi har haft en som var uppe och pratade. Vi hade en vinstvarning från NCC i morse. Märker ni av att det är lite tuffare tider idag? Det är väl två svar på den frågan. Det ena är att i kvartal 2-rapporten så berättade vi att vi ännu inte såg någon förändring i efterfrågan. Men marknaden är väldigt svårbedömd så att vi får ju vara lyhörda och agera om det skulle behövas. Den andra svaret på frågan är ju att vi vill ju ha en balansera våra kategorier. Så bygger en del, vi bygger industri och vi går in i infrastruktur och energi och sen sprider vi oss geografiskt vilket gör att vi på sikt ska ha mindre fluktuationer. Ja, jag förstår. Inflation påverkar ju oss alla. Hur påverkar det Midways portfölj? På flera olika sätt gör det. Dels så driver inflationen på hur marknaden utvecklas. Med minskad konsumtion påverkar våra kunders verksamheter och det kan påverka vår efterfrågan. Inflationen påverkar också lönerörelsen som gör att det påverkar vår kostnadsbild. Och sen även inte bara lönebilden då utan även råmaterialpriser och annat. Och det är ju någonting som vi har sett ganska stort under första halvåret att med ökade råmaterialpriser har påverkat oss stort. Sen har vi kunnat haft möjlighet att kompensera det ut mot marknaden. Men nu kommer ju nästa år då med ökade energikostnader och lönerörelsen sätter igång. Så att det här är någonting som man får jobba med kontinuerligt hela tiden. Så att inflation påverkar definitivt på olika sätt. Jag tänker den lokala marknaden, har ni stor exponering mot el till exempel? Vi har ju produktion, och produktion kräver en stor del el, men det är inte på samma nivå som stålverken. Det är inte. Inte Oxelösund. Nej. Nej, jag förstår. Men ni räknar ändå fortsatt med att om man tänker prisutveckling att ni har en pricing power att kunna föra vidare kostnadsinflation? I kvartal 2-rapporten och i de tidigare rapporterna så har vi ju sagt att vi har lyckats kompensera för kostnadshöjningar. Men det är fortsatt en oro, absolut. Och vi måste jobba med det hela tiden. Jag tänker på de här förvärvsdiskussionerna eller förvärv som ni blickar ut. Det är de här historiska förvärven som är bäst om man vill förstå vad ni ska göra för typ av förvärv framöver, eller är det andra nivåer på det som ni tittar på? Hur tänker du då? Nej, men jag tänker på ifall det är ju teknikorienterat eller liksom portföljmässigt en breddning snarare än att man köper ett rent synergiförvärv, alltså något liknande Aktie då, till exempel. Bolagen vi köper, där ser vi faktiskt både kundsynergier och produktionssynergier men även leverantörssynergier. Så att vi kan, även om portföljen är lite annorlunda så hittar vi synergier. Och det här kan vi bygga vidare på. Men naturligtvis tittar vi även på högre teknikinnehåll som en väg framåt. Att mer digitalisering och den typen av produkter. Men det är huvudfokus i nuläget är vad ni har sett historiskt i förvärvsbiten. Hur ser konkurrensen ut i den här typen av bransch? Och det beror på var vi är någonstans. Vi har hittat en liten nisch i systemställningar där vi har en väldigt stark position. Tittar vi då på de här fallskydden och kantskydden så är det en fragmenterad marknad där vi ser en möjlighet att konsolidera. Och totalt sett så har vi då hittat en vad vi tycker en bra lönsamhetsnivå. Jämfört med vår historik så har vi en god utveckling. Ja, just det. Men då är det så som man tänker. Inom fallskydd så finns det det är fragmenterat, traditionell ställning, där är det inte fragmenterat. Ja, det finns ju ett antal spelare, men det finns vad vi kallar för rör och koppling, till exempel i Storbritannien, där man sågar till rör och skruvar ihop dem. Och det dominerar på marknaden. Och här är en möjlighet för oss att gå in och ta marknadsandel med moderna ställningar där man mer bygger som Lego, färdiga moduler, och det går mycket snabbare att bygga upp det. Så vi är effektivare. Jag förstår. Vad ser ni för risker då, om man blickar här framåt?
Den stora risken är väl att efterfrågan sjunker och det är det vi nämner i kvartal 2-rapporten. Vad händer med inflation och efterfrågan? Det är väl den stora oron. Och kombinerat med marginalpressen. Om jag går tillbaka till en av mina tidigare frågor. Historiskt så har det ju varit så att väldigt många bolag, ungefär som Midway, har knoppat av innehav till sina aktieägare. Sandvik gjorde det till exempel nyligen med traditionella materials technology. Det tror jag ingen hade trott för ett antal år sedan att de skulle göra. Men de gjorde det likt förbannat. Är det någonting som ni kan tänka er att göra med olika innehav som inte är prioriterade? Om jag säger, eller jag tror inte jag kan svara på den frågan. Nej, Nej, en styrelsefråga kanske. Nej, jag förstår. Jag har egentligen inte så mycket mer frågor att komma med. Tiden går också. Vi ska ta en kort paus här. Stort tack för att ni kom. Tack så mycket. Ja, tack. Tack så mycket.
Hej och välkomna tillbaka. Mats Hård heter jag och är till vardags vd för en finansnyhetsbyrå som heter Finwire. Jag kommer vara moderator här under det närmsta passet. Vi ska gå vidare här i programmet och först upp på scen har vi Abliva och deras vd Ellen Donnelly. Welcome Ellen. Thank you. And please start your presentation. Great. So as you said, I'm the CEO of Abliva. At Abliva, we're targeting the powerhouse of the cells to improve the lives of patients with primary mitochondrial diseases. So people often don't understand those first statements. So I'm going to start with a little bit of a background. So our human body contains over 38 trillion cells. They counted those. There's a great paper on it. I would never guess. 38 trillion cells and over 200 different cell types. Every single one of those cells has mitochondria in it. And the mitochondria are responsible for generating the energy that your cells need to do their job. Every cell in your body has those except your red blood cells. Does anybody remember hearing about mitochondria in biology? I frankly didn't. I probably didn't pay attention to that lecture, but this is the powerhouse of your cell. It is probably the most important organelle in your body because it gives your cells the energy that they need to do their daily job. So depending on how much energy your cell needs, it will either have a lot of mitochondria or it won't have very many. So the cells in our body that have a lot of mitochondria are your muscles, your liver, your brain. That's super important because if you have an issue with your mitochondria, you're going to see it there first. The other thing that's interesting about our mitochondria is that your DNA comes from your mom. It's not the same DNA you have in the rest of your body. And mitochondrial DNA is made differently, it's transcribed differently, and it's checked in a different fashion. And so you can often get mutations in that DNA. So as I mentioned, we are targeting the mitochondria to improve the lives of patients that have problems with their mitochondria. So it's that simple. We're looking for patients that have an issue with this mitochondrial DNA that's in every cell in your body. So what are these diseases? These are rare diseases. It's really interesting. So you probably haven't met somebody with primary mitochondrial disease because there aren't many there. They're devastating, debilitating disorders. These patients will have a life expectancy, depending on which mitochondria are impacted, of 10 to 35 years. If they get it as a baby, they'll probably die before the age of 10. There are no approved therapies. So once you're diagnosed with this illness, you're told you have primary mitochondrial disease. And the good news is now we've told you what's wrong with you. And the bad news is that we don't know what we can do. Again, I mentioned that the organs with lots of mitochondria are going to be affected most. So we just had the Global Mitochondrial Disease Awareness Week. And in that, we spent a lot of time talking to patients and learning more about this disease. So if you have any interest in learning about these patients, you can go to our website. There are a couple of videos that you can see there. And then Daniela, the patient down on the left, we just did an interview with. So go to our website and you can learn more about the patients because I think nobody can understand the importance of treating these patients until you hear from them directly. So now we're going to talk about the reasons I think Abliva has a really interesting case. So the first thing is that the colleagues here at Abliva have been working in mitochondrial dysfunction for over 20 years. So they've been working at it long before anyone even thought about targeting mitochondria. They've been working on dysfunction for over 20 years. Eskil Elmer is our founder. He's currently our CSO. And Magnus Hansen, who's here, I told him I was going to call on him, our chief medical officer, basically have been thinking about this longer than most people in the industry, maybe anybody in the industry. The nice thing about these guys is that they focus on two different things. So Eskil is our chief scientific officer, is involved in our research organization. Magnus leads our development organization. The reason that's important is that we can bring drugs from idea to compound to preclinical studies into human patients. And we're actually doing that in our study. So in many biotech companies of our size, you'll often hear that they have one drug in development. We actually have multiple shots on goal here with multiple drugs and a research portfolio. The second thing that makes us interesting is we're focused in rare diseases. And this is important because there are a lot of opportunities that come with drug development in rare diseases that allow a small company in Sweden to become the leader in drug development in this area. So we spent a lot of time talking to the regulators about our development plans, and they're on board with those development plans. They also let us do smaller studies. You'll often hear of oncology studies and cardiovascular studies that are enrolling 6,000 patients, and they're doing a couple of them. We have one study that needs to get us to market, and it's going to be 120 to 180 patients.
That's it. So this drug could be on the market as early as 2026. We also have some pricing freedoms. And that's not something that we focus on, but it may be something that you're focused on. That means I can price the drug quite high. And so because there aren't many patients with this disorder, payers don't really care if it's priced at $300,000 a year. So that makes for a rather large commercial opportunity, which you can see here on the right. Peak sales in this diagram are shown at $1 billion. So this would classify as a blockbuster drug. You could see it could be making money in 2026, which is very different than many of the other companies you've heard from today. And these are pretty conservative estimates. I never like to show the highest case scenario because you wouldn't believe me. But the assessment here is done on the fact that we assume 50% will be diagnosed, 50% will be treated, will be the second to the market, and we'll price it at about $160,000 per year, with half of that in the UK. Those numbers could be low. They could be really low. So really, the nice thing about working in a rare disease is you have a de-risk program with streamlined development and blockbuster sales potential. So the third reason it's now is the time to be developing drugs in this area is that we now have these centers of excellence which are tracking the patients. So I'm sure when I said rare disease, you're like, oh, well, good luck with that. Where are you going to find these patients? We know where they are. There are about 2 to 3 centers in each country, and they're a similar number in each state. I'd say there are about 18 to 20 specialist centers in the US. So these centers are great because they track the patients. They make sure that the patients have a support network, but they also help us recruit these patients into clinical studies, which is the reason we really like these centers. And we've also seen the emergence of these patient advocacy groups, which you can see on the right. Again, they're there to help us develop our drugs, help us find the patients. They do a lot with the patients to tell them, this is a clinical study and this might be why you might want to participate in it. So that's also a good thing to have. The fourth thing is in this area, unlike some of the other spaces, it's not really being explored as much as it could. So you see that there's a rather low number of competitors here, and they're not names that you probably recognize. So I'm not competing with Sanofi, I'm not competing with Pfizer, I'm not competing with AstraZeneca, I'm competing with people you've never heard of before, which is actually a good thing. And the nice thing is, you can see here, we're all at the same stage of development. So the hope is that, any of these drugs make it out, fantastic. We can be used with any of them as well, so we're all complementary. These are all drugs that don't get into the brain. There's also another group of drugs that does. We, again, have another candidate in that area, which I'll talk to you about today. These guys are a little bit earlier than everyone else and looking at things that cause kind of seizures. This area is becoming more attractive to investors too, and so I wanted to show you some of the exits that have happened in this area because I think that's important. We're always thinking about, our next round of development, our next round of investment, our next opportunities. So you can see a number of the transactions in this space. Mitobridge was a company similar to Obliva. It was acquired by Astellas, a large Japanese pharmaceutical company, for $450 million. Not a bad acquisition. Reneo is one of the other ones you just saw. They did a Series B in 2020 of $95 million, and then they did an IPO later of $300 million. They're based in California. And the others are pretty well known as well. So you can see that there is, energy in the market for this type of company. So I would say the time right now is now to do what we're trying to do. We've got strong scientific understanding with a team that's been doing this for decades. We've got regulatory tools to help us. We've got patients that are tracked, monitored, and accessible. And we've got few competitors, and we're all at the same stage. So these things alone together kind of give you this nice profile with decreased risk, decreased time, and decreased cost to the market. So this is our portfolio. Our lead asset is KL1333. That really rolls off the tongue, doesn't it? So KL1333 is about ready to start its study that we need to take it to market. So this is called a phase 2-3 study. You'll see we often call it a registrational study. It's important because it's the last one we need to do before we know if this drug can be sold to patients. That will start later this year. NV354 is actually a drug that came from our labs. So this is a great example of Swedish innovation moving to the next stage of development. It's getting ready to start that phase 1 study in healthy volunteers. And then we have other programs earlier in the portfolio that could be accelerated.
So I'm going to talk today about KL1333 and NV354. So we'll talk first about KL1333. Again, as I mentioned, that's about ready to start clinical study. The biology here is pretty complex, but what it's trying to do is we're trying to increase the energy in the mitochondria. So your mitochondria in these diseases is broken, we're going to make it work again. We're targeting adult patients with multiple symptoms involved. So preclinically, we showed a number of things. There are just a few highlights here, and I'm happy to send anybody the data. But it improves mitochondrial function. We showed that the drug improves muscle function and impacts biomarkers that matter in this disease. We've also shown it has a really good safety profile, and that's another de-risking activity, is that this has been in over 110 healthy volunteers and patients, and has a very good safety profile. We've also done chronic toxicology on it, and we did a drug-drug interaction study. So when you're looking at drugs in this stage, one of the reasons they often fail is the safety profile, and so we're pretty confident that we have a good safety profile, or we wouldn't be moving into a registrational study. So we also went and did some did a patient study, because that's really important at this stage to have that patient data. And we looked at 3 clinical endpoints. And we looked at the endpoints that we thought mattered the most to patients and were a hit on the science. And so the 2 endpoints that we looked at in this study were fatigue and muscle myopathy. So here you can see the fatigue data that came out of our patient cohort. We had 2 patients that were given placebo. We had 6 that were given drug. You can see gray is the placebo, black is the drug. There's a nice separation between these bars. So that would suggest that the drug is doing something. The separation is actually pretty large as well. You know, it's a small sample set, so you can't talk about statistical significance, but that's a pretty nice difference in those 2 groups. And when you look at other indications, because we've never done this in PMD before, that actually seems to matter. So we call that a clinically meaningful difference. So instead of showing you statistical significance and variance, I'm showing you, a separation of groups and the fact that this could mean something to a patient. So if I went and asked a patient if they felt better, they would notice the difference. That's a big deal. So these were the 2 fatigue scales. And what we did at the same time we were running this study, we actually looked at the fatigue scales with the FDA and said, okay, is this the right scale to be offering these patients? And we thought that, there's some questions that are rather ambiguous that patients might interpret differently. There's some questions that are really not relevant. And so we went and did another study where we actually validated this clinical endpoint for the PMD patient population. A big piece of work. And really what this does is it gives us confidence that that scale that we're about to use in this clinical study is actually relevant to these patients. So I'll give you an example. One of the questions that the team looked at was, in the past 7 days, how often have you had an issue doing strenuous exercise? So these patients can't get out of bed, so they're not going to do strenuous exercise. And you can imagine if I asked them that question in a clinical study, I'd probably get a negative result. So really important piece of work. This will be one of our primary endpoints in the study. The second thing we tested in that same group of patients was muscle weakness, because I told you that the muscles have a large number of mitochondria. So often this is something that the patients complain about. And proximal muscle weakness, your lower legs, is really where we're seeing it. And they, it could be maybe 70% of patients have an issue with their proximal muscle weakness. So this is a test that you can see on the left, 30 seconds to stand. You basically sit down and stand up as many times as you can within 30 seconds. We did that in a study, and you can see the data here. Again, we have good separation between the 2 groups. And if you look at the citations at the bottom, it was clinically meaningful in other indications in osteoarthritis and COPD. I might mention that these patients were only treated for 10 days with this drug, and they were treated with a very low dose. So this data was pretty phenomenal. We went one step further and analyzed the data, because many people always ask me, well, what's the variance in this response? And the interesting thing is you can see that here on the left. This is with the NeuroQoL endpoint, but it looks the same in the others. And then you can see kind of how it translates. And if you've looked at this data before, what you'll see from that data is that the patients that had a lot of drug in their blood did much better. Patients that had less drug in their blood didn't do so well. So that tells us 2 things that are really important. It tells us, one, that the amount of drug matters, and that means that the drug is driving the effect. So we always used to say, I came from Pfizer, I was at Pfizer for 10 years, and we were always talking about the 3 pillars and how you know a drug actually works. And this is a really key one, right? We want to know that the effect that we're having on the patients is not just by chance.
So this is kind of some supporting evidence. So we're about ready to start this study. It's called the Falcon study. I love that because I feel like these patients, you know, they're stuck in their bed, they have no energy, and all of a sudden, hopefully our drug will allow them to take flight. It's a study that's going to run, they're dosed for a year. So every patient is dosed for a year. Luckily, they're going to be at home most of the time. They come into the clinic very rarely. They'll take our medicine in the morning and at night. Again, adult patients, they need to have fatigue and they need to have myopathy in their legs to get into the study. And we'll run them to an interim analysis. So we're running the first 40 patients to the interim, which we've communicated as late 2023 or early 2024. And at that time, we'll have a really good feeling for the medicine because we don't want to waste our drug on patients if it's not working. It's another super important thing in the rare disease space. So that interim analysis will be very important to the company to get that first 40 patient data. And at that time, we'll decide if it's futile. We'll also decide how big the study needs to be. And so the study will either be expanded to 120 total patients or 180 patients, which you can imagine isn't many patients for a registrational study. So that's our first candidate, KO-1333. We have a second candidate, NV354, which is also very close to our heart because it came from our labs. So this one also will increase the energy in the mitochondria, but it does it in a completely different way. And the interesting thing about this one is it gets into your brain. So I just have a few slides on this, but the interesting thing is it was discovered because we were looking at Lee patient cells in our labs at Lund University and realized that there was an effect when you put succinate on them. The problem with that is succinate's naturally occurring in your body, but it's hard to get in there. So the group made a prodrug of succinate, and you can see some of the data here. We've got a green light now from the MHRA to start phase 1, and so we're just finishing the last stages of that. We've optimized the drug properties, we address common issues, and I think it's really going to be an interesting drug because of its ability to penetrate the brain. You can see just a bit of the new data from Barcelona here. We decrease inflammation in the brain and we delay the presence of motor signs. And patients also had improved weight gain, which is pretty interesting because that's a problem in this patient population. So that's the two programs I'm going to talk about today. I think one of the things that we're proud of at Abliva is we managed to do a rather large financing back in June. When the markets looked so dire, we were out there raising money. And the exciting thing about that is we brought in a lot of new investors to the story, institutional and life science investors. And that was important because they're in it for the long term. And I think right now we all need investors that are in it for the long term. So really excited to have those guys on board. One of them came from the UK and we had a couple come in from Norway. So we did a directed share issue initially for 150 million and then we opened it up to our current shareholders for another 50 million rights issue. And it was completed at a 7% discount. So we were super excited about that too. The best thing about that financing is it gives us a 2-year runway, which is nice in the current environment. It also actually gets our KO-1333 program through that interim analysis, and it allows us to progress NV354, so it's actually ready for the clinic. So super happy to have finished that financing in June, and thank you to anyone who contributed or participated, because it was not an easy time to be raising money, and we're really excited. It was actually recognized in BioWorld as one of the top 10 deals in Q2. We don't do this alone. We say we're small and nimble and flexible, but we have a great group of support around us. I'd like to highlight the Scientific Advisory Board on the right. These are scientific experts, clinical experts in the area. They're fantastic. We talk to them way more than we probably should, but they've helped us design the program and really make a program and a study that's patient-friendly and going to be of interest to the whole community. So they've been fantastic. And then the board of directors is on the left. You may recognize some of those names. Well-known names in Sweden and abroad. So great level of support from them. So I've told you all about Abliva now. Our focus is really to become a global leader in this area. We talked about why we can do that. You know, we have a team of experts that's been working in mitochondrial research or drug development for over 20 years. We just opened a subsidiary in the US. So trying with the American CEO to get some more attention from the US investors and the community there. It will also help us run our clinical study, as our clinical study that we're about to start is global.
and has US sites as well. So we're now trying to work from 2 countries. I think one of the other unique things is we do have research and we do have development, and we do have the ability to build a commercial group to sell this drug. And that's when you start to look out long term. If KL1333 gets approved in 2026, we need to be out there selling it. And you saw that there are those centers of excellence. That makes it much easier because you know who you're selling to. The estimate in a rare disease, with a rare disease asset, that you have to have about 20 salespeople in the US. That's it. You know, you need a commercial team, but you don't need many people because the geography is so well mapped. So that gives us a real opportunity there to build our RD&C organization. We're one of the only companies in this space that has multiple assets, multiple chances here, and they're complementary. Not only are they complementary, they're first-in-class drugs, and they're complementary with everyone else that's developing drugs. So we're really excited about that. If someone else gets approved, that's not a bad thing. They'll just open up the market. More patients will get diagnosed, more patients will get treated, and that just gives us more opportunity as well. And as you know, we're publicly traded on NASDAQ, and we have 2 years of runway. So that's a believer. Thank you. Thank you very much, Ellen. I take this in Swedish. Om ni har några frågor till Ellen så får ni gärna smsa in detta. Det står ett telefonnummer på presentationen som ni har fått. Om ni är osäkra på hur ni når oss. Interesting times for you guys. I think, I mean, you elaborate a little bit about the patient for the study. I guess you work with the Center of Excellences, and you also work with, I guess there are some organizations, or how do you de-risk? Absolutely. The patient organizations are really important, and we've got great collaborations with all of them. An example is in the US, there's a patient organization called the UMDF, the United Mitochondrial Disease Foundation, and they are a great source for these patients because when these patients get diagnosed, you can imagine they've never met anyone unless their mom has it, because they often have a mother that has it, but they don't know anybody else that has their disease, and so these patient advocacy groups really bring them in and help them. So we're in constant conversation with them. They often introduce us to patients, and they helped us actually recruit for our PMD specific fatigue endpoint. So super important. You can hear from Daniela. We did an interview with Daniela this week, and so you can hear about her story. She's impacted by both muscle fatigue or muscle weakness and fatigue. So it's nice. But we spend a lot of time talking to the patients. I think part of the problem with drug development is you say, okay, I want to develop a drug that's important, and then you miss the patient experience. And so we've really tried to focus our endpoints on the patients and what matters the most to them. Yeah, I understand. I think when it comes to drug development, sometimes you do, like you, phase 2, 3 at the same time. Does that affect the result when you're finished? How does that differ to a traditional phase 3? Yeah, that's a great. So usually you do phase 1, and that's your healthy volunteers, and then you do phase 2, and that's your proof of concept, and then you do phase 3, and that's your big study. Usually you have 2 of them. So in rare diseases, that whole process has been shrunken down, and it is a benefit because you can get your drug to the market more quickly, but it means you have to do a lot of things all at the same time. And so as a company, it's rather, if I could say, stressful because you're doing, chronic toxicology much earlier than you would normally do. But the nice thing is that you have that one study. So it makes it a little bit difficult because you still have to have that same package of supporting data for that one study, but you just have a shortened time to do it. So at this point, we announced last year that our IND had been approved in the US. It had been accepted by the FDA. And that means that we're green-lighted to start that study. And so, again, we did the UK. We announced that earlier this year as well. So as the countries start to approve the drug, that risk dramatically decreases. The risk is usually on safety or efficacy. And so luckily we have a great safety package, and then the efficacy comes from that phase 1B study and the preclinical experiments that we've done. Yeah, so this is the study. This is absolutely it. This is the study. The nice thing about when you ask about risk profile is in the rare disease space, these patients have nothing, and they're often dying early. So the regulators are often very, we're in constant discussions with them. They're very accommodating to data that may not be statistically significant across every single endpoint. So what you see, and you all know this because you watch companies coming for approval, there's often a discussion that takes place. And so the nice thing about our study is
We've de-risked it by having 2 primary endpoints. And that's important because usually you have to hit on your primary endpoint before you can go analyze anything else. We have 2 primary endpoints that we can hit on. So we'll either hit on fatigue, hit on muscle weakness, or hit on both of them. Okay. And that's a unique place to be. So that's called an alternate endpoint approach, and we call it 2 shots on goal. So that, again, will de-risk it. And the constant conversation with the regulators helps because we know what they need to see to be successful. Yeah, a follow-up on the end game. I mean, hopefully for the patients and for the shareholders, you will have a positive development, I guess. What's the next step for your company? I mean, you are a niche product, right? Yeah. Are you going to go to market by yourselves, or do you think you will need to work with partners? Or Great question. Being a small company, we always look at all possible opportunities in that space. I think we do, we could take it out alone and commercialize it ourselves. We would probably look for a commercial partner in Europe. Yeah. Because the European market is much more difficult, but we could do it ourselves in the U.S. We could also look for opportunities to collaborate on that. Big Pharma isn't in this yet, but they always could be. So there are a lot of different opportunities. The nice thing is we are preparing ourselves for all options. And so we have the appropriate conversations to support those. Yes, of course. The patients you're recruiting, are they all based in U.S.? You talk a lot about the U.S. Or do you also have patients here in Sweden and in Europe? Or, yep, good question. U.S. and it's U.S. and Europe. Yeah. So we're recruiting a global study, and we'll get some of the patients from the U.S. and then some of them from here in Europe. So that's important to us. Yeah, the COVID crisis, is that over the hill now? Because I guess these people are I guess. They're very prone to getting it. Yeah. So you can, exactly that. They're, they don't want to get, none of us want to get COVID, but it was it's extremely difficult if they get it. So the interesting thing is we were running that you saw the data from our phase B1 study. It was running in the UK in the midst of COVID. And so you can imagine that UK hospitals were overrun with COVID cases. There are patients in the hall dying of COVID, and then we're trying to recruit a clinical study. So big thank you to the 8 patients who contributed in that. So I think we actually recruited a phase 1B study in the height of COVID in the UK, which was probably the worst place to get it, and did okay. I think we're not there yet. We were laughing that can we start calling it an endemic? I'm like, well, I don't know, probably not quite yet. But that's kind of, we need to think about it. Our risk profile is always based on the fact that COVID could hit again and could hit more strongly. We're still seeing a lot of, the hospitals, I think people are still coming back to work. And so I think things might slow down a bit, but we're hoping it doesn't hit like it did before. No, not like a big postponement of the entire study. You don't think that will happen? No. No, but I have to tell you, I'm still in the U.S. We're much more still impacted by COVID than I think you are here. And so we recognize that each country is kind of in a different place on that trajectory. Yeah. We have a question from the audience regarding your finances. You made a share issue now this summer, right? Yep. And how long is that money lasting? I mean, the studies, it's the study, so I mean, it costs, I think everyone knows that. For how long are you financed? So we raised financing for 24 months for the first part of that study. So that's to the interim analysis to the first 40 patients. Yeah. And then we'll likely do another raise there at the end of that once we know how big this study will be. Yeah, okay, so we will have some data before you will raise more money. Yeah, it'll be blinded data. So I'm not going to promise you data because you need to keep it blinded at that point to continue the study, as everyone I think knows. But yeah, there will be an indication. We'll do a futility and a sample size adjustment at the interim. Yeah, I understand. One more question. The other project you have, what can we expect the next 18 months. So that project, actually, what we've raised for in this round is a bit softer. So the plan is to just get everything done, all the boxes checked, in order to be able to take that to the clinical phase 1 study. So that's still a story to be read out, but that has very little risk associated with it right now. It's more about doing a lot of work. And we have a limited team that's trying to get a global study started. So that's the reason that one's progressing a bit slower. Yeah, sure. You were talking a little bit about the US. You're building a US presence as well. You're not planning to make a dual list
of your company? I think that's everyone's goal at some point. That there's a great access to capital in the U.S. There's, as we all know, I think the valuations there are rather significantly overvalued, the companies. So that's always an opportunity. I think right now we focus on the patients, we focus on our company here in Sweden. We have a subsidiary, we opened a subsidiary in Boston. I'm based out of Boston and I spend time here every month and then time in Boston. So we're trying to kind of build both. But I think, a US IPO would be a faraway goal, but always a goal, I think, in everybody's company. Yeah. Okay. I had one question from the audience as well, and they were asking if you have invested by yourself in the company. Yeah. Yes. Yeah, and I have a share program with the board as well. But yes, we all invested. I think everybody in the company has invested. We're proud of what we're doing. Yeah. Sounds good. Thank you very much, Ellen. We need to move on in our program today. Great. Thank you for your presentation. Thank you. Och ni andra, häng kvar, ni som tittar digitalt, för vi ska alldeles strax vara tillbaka med nästa bolag och då är det Active Biotech. Vi ska fortsätta här i vårt program. Passande nog ska vi fortsätta på hälsotemat. Det passar ju här i DN. På scen har vi nu Active Biotech och deras vd Helene Tuvesson. Välkommen. Tack. Kör igång. Trots de senaste årens stora framsteg inom cancer och inflammatoriska sjukdomar så finns ett fortsatt stort behov av effektiva och säkra läkemedel. Active Biotech utvecklar nya immunomodulatoriska läkemedel mot cancer och mot inflammatoriska ögonsjukdomar. Det är sjukdomar med stort medicinskt behov och det är sjukdomar med en signifikant värdepotential. Och mitt namn är Helene Tuvesson, jag är vd för Active Biotech sedan ungefär 5 år. Och jag tänkte börja med att ge lite mer substans till vem vi är, vår bakgrund, vad vi sysslar med. Och Active Biotech har funnits med relativt länge. Företaget bildades redan i slutet av 90-talet. Vi listade på Stockholmsbörsen och vi finns här i Lund. Vi har vår bas här tvärs över gatan. Vi har ett tydligt fokus på sjukdomar som man kallar för specialistindikationer eller nischindikationer, kan vara särläkemedelsindikationer. Och ett av våra helägda projekt, Task-Winnie-Mod, utvecklar vi för blodcancerformer. Och vi har en fas 1/2-studie pågående i multipelt myelom. Lac-Winnie-Mod utvecklar vi som en behandling för inflammatoriska ögonsjukdomar. Och här har vi en fas 1-studie pågående med en ögondroppsformulering. En nyligen utvecklad egen ögondroppsformulering av Lac-Winnie-Mod. Sen har vi ett partnerprojekt, Naptumumab, som vi utvecklar tillsammans med vår partner Neotex Therapeutics. Och där pågår en fas 1-studie och en fas 2-studie. De här projekten har varit i klinisk utveckling tidigare så att vi har möjlighet att använda tidigare genererad dokumentation för att snabba på utvecklingen. Och vi har alla våra projekt nu i klinisk utveckling och tittar man framåt något år eller lite längre så ser jag flera viktiga milstolpar för projekten och förstås för bolaget.
projekten har utvecklats bra de senaste åren och vi har precis tagit in pengar för att kunna fortsätta ytterligare ett steg fram till värdefulla milstolpar. Och vi kommunicerade i början nu i september att vi fått in ungefär 47 miljoner svenska kronor innan kostnader för nyemissionen. Sen har vi andra viktiga händelser som har skett i närtid. Till exempel så för Naptumumab-projektet så visade man redan tidigt under den pågående lungcancerstudiens gång tillräckligt många responser för att gå vidare till andra steget i den här studien. Det är jättepositivt och vi ser fram emot att följa studien och se vad som händer härnäst. För Tasquinimod så fick vi särläkemedelsstatus från FDA i maj. Det är också en viktig del, särläkemedelsstatus i myelofibros ska jag påpeka, det är en viktig del i utvecklingen för Tasquinimod i en väldigt ovanlig blodcancerform som myelofibros är. För Laquinimod så fick vi ett nytt patent godkänt för en ögonsjukdom som inte är vårt huvudfokus men som är en möjlig kommande ögonsjukdom för oss att utvärdera. Vi har 2 sätt att angripa inflammation och cancer och vi använder immunsystemet för att utveckla nya behandlingar för de här indikationerna. Det ena är små molekyler, små immunomodulerare och de påverkar något som heter myeloida celler. Myeloida celler det är inflammatoriska celler eller immunceller som finns till exempel i tumörmikromiljön. Det är de cellerna som i tumörmikromiljön ser till att hålla ner immunsystemet så att inte den normala funktionen hos immunsystemet, det vill säga att städa bort tumörceller, fungerar. Tasquinimod påverkar de här cellerna och det leder till tumörcellsdöd. I inflammatoriska sjukdomar som med Laquinimod så påverkar Laquinimod en annan typ av myeloida celler, antigenpresenterade celler och vrider dem till ett antiinflammatoriskt skeende kan man säga och då får man en antiinflammatorisk effekt. Det andra konceptet är antikroppsbaserad immunterapi. Naptumumab är en antikropp som är fusionerad med ett superantigen. Ett superantigen med bakteriellt ursprung och det här är kroppen väldigt väl tränat på att reagera på och expanderar då specifika T-celler och leder dem till tumören om man får en tumörcellsdöd. Som jag sa innan så har vi våra 3 projekt i klinisk utveckling och vi har för närvarande 4 kliniska studier pågående. Vi har Tasquinimod i multipelt myelom. Vi planerar starta en studie i myelofibros i början av nästa år. För Laquinimod utvärderar vi en ögondroppsformulering och det pågår 2 kliniska studier med Naptumumab och de görs av vår partner Neotex. Den ena studien i samarbete med AstraZeneca. Tasquinimod är en ny typ av behandling för blodcancer och vi har en pågående studie i multipelt myelom men sneglar även på 2 andra indikationer i närliggande område och det är myelofibros och där har vi gjort ett avtal med en holländsk organisation och vi kommer tillsammans starta en klinisk studie under nästa år i myelofibros och myelodysplastiskt syndrom är en annan närliggande ganska ovanlig blodcancerform och här pågår det prekliniska studier för att verifiera att detta är någonting, även denna indikation för Tasquinimod. Vi har ett stort prekliniskt och kliniskt paket av regulatorisk dokumentation för Tasquinimod. Vi har full tillverkningsdokumentation för Tasquinimod och Tasquinimod skyddas av patent för medicinsk användning, tillverkning och formulering och vi har också särläkemedelsstatus i både multipelt myelom och myelofibros. Multipelt myelom anläggs i benmärgen där plasmaceller växer till okontrollerat och detta leder till att normala blodceller trängs undan. Det leder i sin tur till bensmärtor, frakturer, anemi och andra svåra komplikationer som till exempel svår njursvikt och infektion. Så överlevnad har ökat väsentligt de senaste åren och det beror på att det här är en konkurrensutsatt indikation. Det är många som utvecklar läkemedel. Inom indikationen har kommit många nya läkemedel och överlevnaden har förlängts väsentligt de senaste åren. Trots det så går patienter
i relaps och dör på grund av resistens till behandling. Och det finns ett stort medicinskt behov av behandlingar som skiljer sig från det som redan finns. Vi har en pågående studie i multipelt myelom med tasquinimod. Den här studien görs helt och hållet i USA. Den består av 2 delar. Den ena delen adresserar monoterapi av tasquinimod och den andra undersöker en kombination med tasquinimod och en standard oral behandling som används i multipelt myelom. Det är den kombinationsdelen som pågår nu. Och huvudsyftet är att titta på säkerheten i första steget av den här kombinationen. Det är alltså 4 olika läkemedel man kommer att ge ihop. Och man kan säga att i multipelt myelom är det i princip aldrig så att monoterapi används utan det är i stort sett alltid en kombination av läkemedel. När säkerheten är fastställd så kommer studien att utvidgas med ett större antal patienter och så kommer man även att titta på preliminär effekt. Multipelt myelom är en jättestor marknad för en liten indikation och den bedöms nå 27 miljarder US dollar 2027. Det är en marknad som drivs av nya behandlingar, nya behandlingskombinationer och en äldre population. Gör man en första tidig utvärdering för tasquinimod i den linjens behandling som den kliniska studien nu pågår i så gör vi en bedömning runt större än 1 miljard amerikanska dollar per år i försäljning av tasquinimod. Vi har också påbörjat utveckling med tasquinimod i myelofibros och det här är en väldigt ovanlig blodcancerform. Och tittar man på själva symptomen så inkluderar det anemi, förändringar i vita blodkroppar och man får förstoring av mjälten och man får en fibros i benmärgen. Fibros i benmärgen är kanske det svåraste symptomet av den här sjukdomen. I nuläget finns det ingenting som verkar på fibrosen i benmärgen. Och därför behövs det nya behandlingar som även kan ha den typen av effekt. Den här marknaden är relativt outvecklad jämfört med multipelt myelom. Men marknadsbedömningen i nuläget av totalmarknaden ligger under 1 miljard US dollar. Det finns ett stort medicinskt behov för en ny behandling. Framförallt en behandling som kan verka även på fibrosen. Tittar ni till höger så ser ni en bild att tasquinimod reducerar fibros i en djurmodell för myelofibros. Och det gör den till skillnad från JAK-inhibitorer så som det är det som används idag på marknaden. Vi har som jag sa innan ett globalt patentlicensavtal med Oncode Institute i Holland. Och vi kommer tillsammans starta en klinisk studie i början av nästa år och det är Oncode som finansierar den studien. Parallellt med det så har vi ett samarbete pågående med MD Anderson i USA. Några ord om laquinimod där vi har som initialt fokus att titta på icke-infektiös uveit. Det är en svår ögonsjukdom och vi vet att från prekliniska data att laquinimod har fin effekt på den här sjukdomen både när man ger det som en oral behandling och när man ger det som en ögondroppe. Tittar man sen lite bredvid den här ögonsjukdomen så studerar vi också laquinimod i ögonsjukdomar där man har en överdriven nykärlstillväxt. Det kan vara till exempel det vi kallar för gula fläcken på svenska, wet AMD. Här pågår prekliniska studier för att verifiera laquinimods effekter. Vi har även här ett stort regulatoriskt program gjort sedan tidigare med laquinimod. Vi har en stor dokumentationsbas och mycket kliniska data. Och laquinimod skyddas också av olika typer av patent. Några mer ord då om icke-infektiös uveit. Det är en sjukdom som är relativt ovanlig. Uveit kan vara icke-infektiös eller infektiös och den är något mer vanlig. Men det här är det faktiskt den 3:e ledande orsaken till blindhet i västvärlden. Om man låter den här sjukdomen gå obehandlad eller dåligt behandlad så är risken för kraftig synnedsättning, i värsta fall blindhet, stor. Standardbehandling är kortikosteroider, antingen lokalt på ögat eller systematiskt som en tablett. Man ger också klassiska immunsupprimerande läkemedel och en del monoklonala antikroppar.
det finns ett stort medicinskt behov för någonting som kan ha större potens eller större effekt än kortikosteroider framförallt och begränsa biverkningsprofilen från kortikosteroider. Vi har 2 varianter här på laquinimod som vi kan använda i den här sjukdomen. Och det baserar sig då på prekliniska data i första hand. Det ena är en nyutvecklad ögondroppsformulering. Och den testas just nu i en fas 1-studie där vi tittar på tolerabilitet och säkerhet av den här ögondroppsformuleringen. Sen har vi också möjligheten att dosera laquinimod som en kapsel eller som en tablett. Och det är det man har gjort i tidigare utveckling och där har vi full dokumentation tillgänglig för det. Det pågår som sagt en fas 1-studie med ögondroppsformuleringen. Den görs i friska frivilliga och den här studien görs i 2 delar. Den första delen är singeldos och den andra delen är multipeldos. Det här är känsligt med ögat och det är mycket säkerhet som omgärdar den här typen av studie. Det är en sak att ta någonting oralt, en annan sak att ge någonting direkt på ögat. Så att i första delen så tittar vi på singeldoser av laquinimod eller en likadan placebo som ögondroppe och där tittar man på biverkningar som stickningar och smärta i ögat och så gör man också laboratorietester för att se så att inte någonting farligt händer. Sen går studien över, vilket den redan har gjort, till multipeldosdelen där ges laquinimod eller placebo igen och dosen är då bestämd utifrån singeldosdelen. Och man gör på samma sätt här så att man testar eller tittar på säkerhetsprofilen. Här får man multipeldos upp till 21 dagar, alltså 3 veckors behandling. Den här studien görs i Österrike på ett specialistsajt där man gör bara ögonstudier. Och vi räknar med att studien ska kunna vara klar i början av nästa år. Och parallellt med det så planerar vi för en fas 2-studie med laquinimod. Både ögondroppsformulering och kapsel i patienter med uveit. Uveit är en liten marknad men det finns en signifikant möjlighet för någonting nytt, något som kan ersätta framförallt kortikosteroider. Och tittar vi på en kommersiell potential för laquinimod så hamnar vi på något större än $500 miljarder per år. Några ord om naptumumab som då är en tumörriktad immunterapi. Det finns många immunterapier som till exempel checkpoint-inhibition som generellt sett aktiverar immunsystemet men som egentligen inte finns i tumörområdet. Och därför är det en vetenskaplig rational att kombinera just naptumumab med den typen av terapi. Och tittar man prekliniskt så ser man synergi när man ger de här 2 behandlingarna ihop. Det gäller också när man kombinerar naptumumab med kemoterapi. Och intressant nog också när man kombinerar med CAR-T-cellsbehandling. CAR-T-cellsbehandling är någonting som är stort inom hematologi men har faktiskt aldrig egentligen visat någon bra effekt i solida tumörer. I prekliniska modeller så funkar de här 2 behandlingarna bra ihop och man får en ökad aktivitet när man ger, eller man får synergi när man ger CAR-T ihop med naptumumab. Det är 2 studier som pågår just i nuläget med naptumumab. Den ena är en kombination med docetaxel i lungcancerpatienter. Och den här studien går vid ett flertal sites i USA. Det använder en vad man kallar adaptiv studiedesign där man i första steget tittar på att man får tillräckligt många responser för att det ska vara lönt att fortsätta. Och det uppnåddes då tidigare i år så att nu pågår det andra stadiet av studien. Och vi räknar med att få resultat från den här studien under nästa år. Sen pågår det en fas 1b, 2a-studie med naptumumab i kombination med en checkpoint-inhibitor, durvalumab, det är AstraZenecas checkpoint-inhibitor. Och här har man valt att använda, alltså välkomna många typer av patienter med olika typer av tumörer till studien. Det krav som finns är att de ska ha hög sannolikhet att uttrycka det här tumörantigenet som naptumumab verkar på.
Och den här studien pågår för närvarande och håller på att avslutas. Så vi hoppas kunna få resultat sent i år eller möjligen början av nästa år. Tittar man då ett år eller lite mer framåt så finns det planerade kliniska milstolpar, viktiga milstolpar för projekten och att hålla reda på. För Tasquinimod så väntar vi säkerhetsutvärdering under slutet av detta året eller början av nästa år i multipelt myelomstudien. Och vi förväntar oss kunna starta en proof of concept-studie i myelofibros under nästa år. Inledningen av nästa år. Och för Laquinimod så förväntar vi oss resultat på ögondroppstudien i början av nästa år och vi planerar samtidigt för start av en fas 2-studie under 2023 i uvit-patienter. Och för Naptumumab väntar vi förhoppningsvis resultat i Durvalumab-studien i slutet av detta året och kombinationen med docetaxel, där förväntar vi oss resultat under nästa år. Så jag vill sluta där jag började, att vi håller på med indikationer inom cancer, inom inflammatoriska ögonsjukdomar. Det är sjukdomar och indikationer med stort medicinskt behov och det finns en stor värdepotential i de här sjukdomarna. Stort tack för detta, Helene. Jag tänker att jag börjar som jag brukar egentligen, att om man har frågor till Helene så får man gärna skicka in dessa. Det kan man göra via sms. Det står dels på nätet men det står också i de inbjudningar som ni har, ni som sitter här i rummet. Jag tänker att jag kör igång i alla fall. Enkelt uttryckt, det verkar som ni har väldigt mycket saker på gång. Samtidigt, om man tänker, det är ju lite olika preparat kan man säga. Om du ska rangordna de här tre, kan du göra det på ett bra sätt? Vad är viktigast och vad är minst viktigt, tror du, på lång sikt? Alltså det är ju så här att på lång sikt för bolaget så är alla tre projekten viktiga. När det gäller Naptumumab så görs ju utvecklingen av vår partner. Så den ligger liksom lite ifrån oss, men projektet som sådant är jätteviktigt. Våra helägda projekt, Tasquinimod och Laquinimod, är viktiga för oss. Och man kan tycka att ögon och cancer är väldigt skilt, men det är ju samma typ av system som man påverkar. Det som är involverat är immunsystemet, immunförsvaret. Sen nu är Aktiebiotek i nuläget ett litet bolag, nästan till virtuellt, men vi har många samarbetspartner, akademiska samarbetspartner över hela världen som vi jobbar tillsammans med. Jag tänker, ni jobbar ju intensivt nu med med kliniskt arbete. Hur långt har ni tänkt att ni ska ta de här projekten före man hittar en partner? Eller har ni tänkt att ni ska gå hela vägen själv? Ja, alltså i nuläget skulle jag säga att jag tror det är viktigt att få en något tydligare klinisk validering av projekten innan vi vill inte släppa det här ifrån oss för tidigt, utan för att kunna få ett bra pris på projektet, ska jag väl säga för att vara ärlig, så vill vi vänta lite och vi vill också ha en partner som vi känner kan ta det här ett steg längre. Men man behöver komma till fas 3-nivå då, tror du? Nej, jag tror att man behöver ha proof of concept i klinik. Ja, jag förstår. Ni har ju rest pengar i år och de här ska räcka till utgången av 2023. Stämmer, va? Och det står du fast vid, eller man säger? Ja. Ja, bra. Jag tänker på rekrytering av patienter och liknande. Vad ser du riskerna egentligen framöver kring era studier? Alltså det är alltid en risk att rekryteringen försenas. Och det spelar ingen roll hur och var man gör den kliniska studien, för den risken finns alltid. Nu är det här är ju patienter som behöver vård oavsett om det råder en pandemi eller om det är något annat läge. Så att det har inte varit så svårt för oss att rekrytera patienter även under pandemin till exempel, utan det har kunnat pågå. Ja, just det. Så tidsplanen tycker du känns rimlig fortsatt? Jo, det är det. Samtidigt så vet jag, efter att ha varit med i rätt många år kring klinisk utveckling, att det är rätt så lite som ska till för att det blir en försening när det gäller
de kliniska studierna. Men det är ju ett av de viktigaste jobben vi har, det är att se till att det här går undan så snabbt vi kan. Jag tänkte på ögon här. Om man ska, hur lyckas ni nå ut till den här patientgruppen? För jag tänker det är väl ändå en känslig fråga att ta in forskningsprojekt i ögonen. Om du förstår, jobbar man med patientorganisationer eller hur rekryterar man det kan man patienter? göra. Man kan jobba med patientorganisationer, eller det bör man göra. Men också läkare. I det här fallet är det specialistläkare som brinner för att hitta någonting för uvit. Så att jobba tillsammans med läkare, experter inom ögon över världen, och så får man dessutom tillgång till deras patienter. Det är så man gör. Ja, just det. Så där anser ni att ni har på fötterna helt enkelt, kan man säga. Det finns ett intresse och vi har kontakterna, så att det tycker jag. Om man tittar de närmsta månaderna här, då är det egentligen studieresultat. I och med att ni har rest pengar så är det studieresultat man ska följa på Active Biotech. Det tycker jag. Det kommer förmodligen också komma mer prekliniska data som är intressanta. Presentationer på vetenskapliga möten och så. Men det är klart att, och det är viktigt för oss att bygga intresse kring Active Biotech på det viset också. Men det är klart att det viktigaste just nu, det är ju som du säger de kliniska resultaten. Och start av nya studier. Ja, just det. Och där har ni en tajt tidsplan då, förstår jag. Tittar man på de här olika preparaten, du var inne lite på det i din presentation, men hur ser konkurrensen ut egentligen? Det är väldigt konkurrensutsatt inom multipelt myelom. Ja. Och det är också en anledning till att vi kikar lite på indikationer i närområdet. Myelofibros är många som säger är där multipelt myelom var för 10 år sedan. Så att det är inte alls samma konkurrens inom den indikationen. Nej, okay. För att ta ett exempel. Så är det. När det gäller ögonen har det hänt en del de senaste åren när det gäller uvit. Men det är fortfarande så att det händer väldigt mycket mindre. Det är inte så konkurrensutsatt. Men det är å andra sidan ganska ett svårt område. Är det betecknat som sällsynt sjukdomsområde? Eller? Ja, kanske inte området som sådant. Men uvit kan vara en särläkemedelsindikation. Ja, just det. Så ni kan snabba på en sån process egentligen. All right. Jag tänker covid och liknande, har det någon effekt på något av studierna idag? Eller hur kan man säga någonting om det? Nej, egentligen inte som vi ser i nuläget. Nej. Vi läser ju också väldigt mycket om olika leveranskedjeproblem och dylikt. Upplever ni något sånt i er, eller man producerar allting för studierna? Så att... Ja, precis. Alltså vi har inte drabbats, ska jag säga, alls av det. Vi har haft vår produktion säkrad innan. Så att vi har inte, det är ingenting som har drabbat oss. Nej, det är inget som oroar dig helt enkelt? Nej, inte just nu i alla fall. Kommersialisering, om man tänker, det tror jag alla aktieägare är intresserade av. Hur långt bort ligger det? Det beror lite grann på vilken indikation man pratar om. Har vi möjlighet till fina resultat inom blodcancer så är det ju det särläkemedelsstatus och kan bli en kortare väg till marknad. Det är svårt att säga exakt hur långt tid vi har kvar till det. Men vi har ju dessutom hela det prekliniska och kliniska säkerhetsbiten täckt sedan tidigare. På det viset kan man säga att det skulle kunna gå ganska snabbt för oss. Men det är fortfarande de kliniska studierna som ska göras klart. Ja, man måste validera det helt enkelt. Det var väl egentligen de frågorna jag hade. Jag tänker att vi ska gå vidare i programmet också. Stort tack för att du kom hit till det. Tack. Och alla ni som följer detta, så ska vi ganska snart gå vidare i vårt program, och då har vi Cantargia på scen.
Hej, välkomna tillbaka. Nu går vi vidare i programmet. På scen har vi Cantargia och vd Göran Forsberg. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Kör igång så kommer jag tillbaka sen med lite frågor. Ja, men vi kör på här. Kul att vara här och få presentera Cantargia på hemmaplan. Vi sitter ju här i huset också så att det var inte så svårt att hitta hit. Jag förutsätter att många av er har hört om Cantargia innan. För er som inte har hört så ska jag berätta att vi är ett antikroppsbolag. Vi jobbar mycket mot cancersjukdomar eller mot autoimmuna inflammatoriska sjukdomar där det finns stora medicinska behov. Men ska säga, det som vi har kommit allra längst med är vår utveckling inom bukspottkörtelcancer och lungcancer. Och det är väl mycket det jag kommer lägga energi på idag. Men vi har även andra kliniska studier utanför lungcancer och bukspottkörtelcancerområdet. Och det beror på att vi har sett att vi sannolikt har en behandling som fungerar väldigt bra ihop med vanliga cellgifter i cancerbehandling. Och som så att säga gör att man kommer få en mycket bättre effekt om man kombinerar de här två än man förväntar sig med cellgifterna. Vi bygger väldigt mycket på att man ska ha speciella måltavlor på cancerceller eller andra celler när man behandlar sjukdomar. Och vår måltavla heter då ILETRAP och har unika egenskaper som jag kommer komma tillbaka till. Men det är egentligen oerhört mycket spännande vi kan syssla med vad gäller ILETRAP och det kommer att hålla oss sysselsatta väldigt, väldigt lång tid utan att vi börjar konkurrera med oss själva. Vi har en bra kassa. I slutet av halvåret hade vi 350 miljoner och vi gjorde också en företrädesemission här över sommaren som tog in 250 miljoner då före kostnader. Så att vi har ungefär en kassa fram till mitten av 2024 här nu. Och vi har också väldigt mycket på gång här och räknar med att ha ett bra nyhetsflöde framöver. Så att om vi nu tittar på vår pipeline här så ser ni just det här PDAC då, det är bukspottkörtelcancer och NSCLC är lungcancer. Det är de två delar som har kommit längst och inom bukspottkörtelcancer så är vi på väg in i en potentiellt registreringsgrundande studie. Vi har diskussioner just nu med FDA och Europeiska läkemedelsverket kring den här studien. Men vi förväntar oss egentligen inga svårigheter. Däremot kan det alltid ta lite tid med de här diskussionerna. Inom lungcancer så har vi sett att framförallt den här en form som kallas för icke-skivepitel, icke-småcellig lungcancer, svarar osedvanligt bra när vi sätter in vår behandling och vi fokuserar nu på utvecklingen inom det segmentet och det är det största segmentet inom lungcancer. Sen har vi då utveckling också inom trippelnegativ bröstcancer, inom gallgångscancer, tjocktarmscancer och vi har även tittat lite grann på kombinationsterapier med andra immunterapier idag. Och vi kommer återkomma kring mycket av de här resultaten inom den närmsta framtiden. Vårt andra projekt sen CAN10 är inriktat mot autoimmuna inflammatoriska sjukdomar och vi har identifierat 2 stycken som vi tycker är extra lämpliga. Hjärtmuskelinflammation och systemisk skleros. Och just hjärtmuskelinflammation är någonting som har kommit i ropet väldigt mycket här i samband med covid bland annat. Där delvis vaccinerna har då beskyllts för det här men framförallt är det ju covid-infektionen som är det stora problemet. Att många covid-patienter får faktiskt hjärtmuskelinflammation som brev på posten efteråt. Och hjärtmuskelinflammation är också en väldigt allvarlig sjukdom. Det är faktiskt en av de vanligaste dödsorsakerna för unga människor idag. Så här finns stora medicinska behov och otrolig potential i våra projekt. Så att egentligen så visar det här egentligen bara på vår kassa en gång till. Och det visar också att vi är stöttade av starka ägare då i form av AP-fonder, i form av Alecta, i form av bankfonder, etc. etc. Om vi sen går in på marknadssidan så är det ju så här att lungcancer är en av de vanligaste cancersjukdomarna och det är den absolut dödligaste idag. Mer än 2 miljoner människor får den här sjukdomen årligen och om vi då tar USA som är den största marknaden så är det ungefär 250 000 som får lungcancer. Och jag pratade om att den här icke-skivepitelen, den där vi ser bäst effekt i, den är också den klart största och det är majoriteten av patienter som får den. Bukspottkörtelcancer är lite mindre.
Men i USA så är siffran över 60 000 patienter varje år just nu. Och det är egentligen en enorm marknad, för det finns väldigt få bra behandlingar för de här patienterna, och konkurrenssituationen är inte så där oerhört ska säga, dramatisk som den kanske är inom många andra sjukdomsområden idag. Så vi ser verkligen fram emot att ta nästa steg inom den sjukdomen. Så om vi börjar med det här ILET-RAP då som måltavlan, så är det ju så att den finns inte bara på det här NSCLC, det vill säga lungcancer eller bukspottkörtelcancer, utan den finns i en rad olika cancersjukdomar. Och det här är egentligen mycket mer än vad vi som Cantargia-bolaget kan ta i. Men vi börjar ta i det här och beta av det lite grann för att verkligen så att säga försäkra oss om att vi förstår potentialen i vår produkt, och också naturligtvis se till att ha flera skott på mål så vi minskar risken i utvecklingen. Och den här är ett intressant måltavla, för den finns inte bara på cancercellen utan den finns även i det som kallas tumörens mikromiljö, som bör bli mer och mer relevant att helt enkelt hitta behandlingar mot. Men det jag ska prata om nu här idag hänger ihop med cellgifter och varför de inte fungerar så bra. Så att om man tänker sig en patient som har en tumör här som ni ser nu på den här till vänster, så har ju den patienten, om man nu gör cellgifter, så är ju målet att minska tumörmassan och få bort den. Och det går ofta väldigt bra i början, det vill säga man svarar på cellgifterna. Men det som händer är att tumören försvarar sig. Alla våra organ i kroppen har ju på något sätt utvecklats för att också försvara sig mot fara. Och det gör även en tumör. Så den uppreglerar någonting som heter interleukin 1 alfa och beta bland annat. Och sen så slutar den svara på cellgifterna funkar inte längre. Och det är det vi försöker visa nere till vänster, där man ser att tumören börjar växa igen och den sprider sig i metastaser. Och då har det gått så långt så att det är en väldigt allvarlig situation för patienten. Så vårt mål är ju då att sätta till vår antikropp som vi ser ner till höger, för att cellgifterna ska kunna fortsätta verka under längre tid, och vi ska motverka spridningen då också. Så att man potentiellt ska kunna bota patienten eller åtminstone kunna leva med sin sjukdom mycket längre tid. Och här är då ett exempel från möss där vi kan titta på, om vi tittar på den här grå stapeln, eller grågröna, som heter kontroll, så ser man att om mössen har då bara en tumör som är obehandlad, så har den naturligtvis växt 100%. Om vi sedan tittar på den ljusblå stapeln, så har de fått ett cellgift som heter Taxotere, som används väldigt ofta och som är ett cellgift vi studerar i en av våra studier. Då ser man att man får en antitumöreffekt. Om man nu blockerar bara en del av det här systemet, det som kallas för interleukin 1 beta, så hjälper inte det. För att det här interleukin 1 alfa finns ju fortfarande kvar och motverkar cellgifternas aktivitet. Men när man däremot blockerar med vår antikropp som blockerar både alfa och beta, så får vi en väldigt tydlig effekt som man ser till höger. Och det är det här som vi nu bygger hela vår kliniska utveckling på. Att 1 + 1 ska bli 3. Och inom bukspottkörtelcancer så fick vi nyligen fram nya spännande data som vi presenterade på ASCO-konferensen, som den heter, som är då den största cancerkonferensen i världen en gång om året. Och de här fick stor uppmärksamhet, och det man ser till vänster här är vad som kallas ett vattenfall. Och det är ju naturligtvis svårt att förstå vad det är rent objektivt. Men vad det betyder är att varje sån här stapel visar hur tumörbördan antingen har ökat, då är de orangea, eller minskat, då är de mer eller mindre blå. Och det man kan säga är att det är väldigt många patienter som har hamnat i det här blå, antingen ljusblå eller mörkblå delen av kurvan. Mycket mer än vad man förväntar sig, fler patienter än vad man förväntar sig med enbart cellgifter. Så det här är ju en väldigt tydlig indikation på att vi får ett bättre resultat än bara cellgifterna. Sen har de också de här minskningarna i tumörbördan håller i sig mycket längre tid än vad man förväntar sig med enbart cellgifter. Och det betyder att i slutändan så har patienterna levt mycket längre med sin cancer än vad de förväntades göra med enbart cellgifter. Så att i den här studien på 73 patienter så var medianöverlevnaden
12,7 månader och det är 3-4 månader längre än vad man förväntar med enbart cellgifter. Och det här får betraktas som ett starkt och bra resultat. Sen är det biverkningar. Cellgifter har mycket biverkningar och det ser vi ju så att säga i den här tabellen med alla biverkningar och vi ska inte gå igenom den. Men det jag vill säga är att det fattas en biverkan här som man får med cellgifter och det är något som heter neuropati som är väldigt, väldigt obehagligt och som faktiskt är så jobbigt att leva med som man får ofta avsluta cellgiftsbehandlingen. Och det förväntar man sig någonstans mellan 15 och 20% av patienterna ska få med den här typen av cellgiftsbehandling. I vår studie med 73 patienter var det bara en enda patient som fick en allvarlig sån här. Och det hänger också ihop med hur vår molekyl verkar, det vill säga att den motverkar olika typer av inflammatoriska sjukdomar och den här inflammatoriska sjukdomen neuropati då induceras av cellgifter också. Så att det här är oerhört spännande och det öppnar oerhört mycket dörrar i sig självt. Sen vad gäller lungcancer så är det ju samma sak här. Det är mycket data men poängen är här att om vi tittar på den här som kallas för ORR, Overall Response Rate, så är den ungefär dubbelt så hög som man förväntar sig med bara cellgifter. Det vill säga att vi har hamnat i häradet 50% medan man med enbart cellgifter förväntar sig någonstans 20-25%. Och det som kallas för progressionsfri överlevnad, då PFS, är ungefär 2 månader längre än man förväntar sig med enbart cellgifter. Och överlevnaden är någonstans 3 månader längre just nu. Men det var väldigt, väldigt tidigt i den här analysen. Men det här ser väldigt, väldigt bra ut och det är den här non-squamous-gruppen som framförallt driver de här siffrorna. Det är här vi ser de verkligt starka data. Och det finns även patienter som har blivit, en patient med lung som hade fått behandling innan den här studien, slutat svara på den behandlingen, då immunterapi, och som då fick cellgifter ihop med vår antikropp nadunolimab och inom några månader så var både primärtumören och metastaserna borta. Och den patienten har nu gått på behandling i 2,5 år nästan i den här analysen. Så det är naturligtvis en oerhörd framgång. Och man kan titta på den här vattenfallen igen så ser ni att det här som kallas för non-squamous är ju patienter som har liksom sjunkit ner lägre, det vill säga de har fått blivit av med mer tumör än de som kallas för squamous. Och igen, det håller i sig mycket längre. Så fina resultat som vi bygger vidare på. Och det vi gör nu är att vi behandlar fler patienter med det här non-squamous innan vi så att säga under nästa år planerar att gå igång med en randomiserad studie. Men vi vill ge oss själva bästa möjliga förutsättningar för att nästa studie ska gå bra också. Och därför behöver vi lite fler patienter nu. Sen har vi också behandlat patienter med immunterapi och som ni säkert vet, immunterapi är väldigt, väldigt hett. Här har vi fått så att säga, intressanta resultat, men det man också ser i den här gruppen det är patienter som har fått immunterapi innan och slutat svara på det och så sätter vi till vår behandling. Och då ser ni i det här vattenfallet som är till vänster där att nere till höger finns det patienter som är ljusblå och blå. Så det är några som det går väldigt bra för här när vi sätter in vår behandling för motverkare. Men det är också väldigt komplext här för att det är patienter som fortsätter utveckla sin tumörsjukdom. Och det här, så att säga, i och med att vi ser så pass bra resultat i lungcancer och bukspottkörtelcancer med cellgifter så blir det naturligtvis viktigt att vi fokuserar på den utvecklingen. Så det här följer vi nu och ser hur det går. Och vi startar också en ny studie nu när vi tar in patienter med både cellgifter och immunterapi och ser vad som händer då. Och så får vi se vad nästa steg är där. Men fokus just nu lungcancer, bukspottkörtelcancer och komma in i senfasutveckling. Så att om vi sen går in i vårt andra projekt här, CAN10, och lämnar cancern ett ögonblick och sen kommer in i autoimmunitet och inflammation, så har vi här i CAN10 också en antikropp som går mot IL-1RAP. Det intressanta med den är att den blockerar inte bara det här IL-1-systemet som jag pratade om innan, det vill säga alfa och beta, utan den blockerar också något som heter IL-33 och IL-36. Och alla de här IL-1, IL-33 och IL-36 är välbeskrivna att de driver olika autoimmuna sjukdomar. Ibland gör de det ensamma och ibland så jobbar de ihop
i de här systemen. Och just inom till exempel då hjärtmuskelinflammation och inom systemisk skleros så finns det goda skäl till att tro att alla de här systemen driver sjukdomen. Och här har vi då en avgörande fördel jämfört med våra konkurrenter som bara blockerar en av de här systemen. Så att vi är på väg in i en fas 1-studie som ska börja någon gång i början på nästa år. Men vi har redan nu presenterat mycket djurdata i både modeller av det här systemisk skleros, av hjärtmuskelinflammation, som har visat stor uppmärksamhet bland olika forskargrupper och skapat ett stort intresse. Och till exempel den här systemisk skleros, jag vet inte, möjligt att ni såg att vi skickade ut en pressrelease för några veckor sedan att våra resultat vi har sett är så pass intressanta så att på en stor amerikansk konferens inom området så har de här lyfts fram nu och ska presenteras muntligt, vilket är naturligtvis en stor framgång för bolaget. Vi har också haft akademiska samarbeten. Det är inte så att vi tänker ge oss in i hjärtinfarktområdet nu, men det är en enorm möjlighet och vi har sett väldigt fina resultat när vi behandlar djur med hjärtinfarkt, så vilket är det som man ser här nere. Och det är klart att det skapar ju lite framtida möjligheter här. Men för oss som bolag så fokuserar vi på de nischer vi har hittat nu som är alldeles tillräckligt stora. Så att om vi sen då tittar på vårt nyhetsflöde här så vi har stora förväntningar på vad som ska komma här under den kommande slutet på året och början på nästa år. Som vi sa, jag presenterade resultaten inom bukspottkörtelcancer och lungcancer som vi presenterade i somras på ASCO. Resultaten var fortfarande inte helt mogna med tanke på att många patienter fortfarande stod på behandling. Vi räknar med sannolikt under första kvartalet så bör de här resultaten ha mognat så pass mycket så att vi kan uppdatera er kring det. Det gäller ju samma sak när vi kombinerar med immunterapier, att de resultaten var också fortfarande spännande men fortfarande lite omogna och behöver lite mer tid. Sen har vi då den här fas 2/3-studien då, Precision Promise. När vi presenterade våra bukspottkörtelcancerdata redan under förra året så blev vi kontaktade av en amerikansk intresseorganisation för just bukspottkörtelcancer. Och de valde då att ta in så att säga nadunolimab i den här studien som de delvis är med och finansierar. Så att vi har ju så att säga en delfinansiering i en potentiellt registreringsgrundande studie. Och som jag sa, vi har diskussioner med FDA och EMA och räknar med att kunna skicka in en ansökan nu under fjärde kvartalet för att starta studien. Och sen kommer den naturligtvis rulla på ett tag. Men det är en stor milstolpe för bolaget när vi så att säga är igång i den registreringsgrundande fasen. Sen är det ju så att vad gäller både ur ett mer internationellt investerarperspektiv och naturligtvis ur ett potentiellt Big Pharma-perspektiv, för det förr eller senare så kommer vi söka ett partnerskap på de här produkterna, så är det viktigt att man inte bara har kliniska resultat utan även det som kallas translationella resultat. Och vi har plockat mycket tumörbiopsier från alla patienterna i våra studier. Vi håller på att analysera dem och det är klart att de resultaten när de börjar bli färdiga och tillräckligt robusta så kommer vi presentera dem också. Och det kommer vara oerhört spännande att se, liksom få mer inblick i vad händer i tumören när vi ger vår behandling. Sen har vi ju alla de andra studierna här då som jag pratade om som då är mycket tidigare men inom andra segment i bukspottkörtelcancer, inom andra segment av lungcancer, inom tjocktarmscancer, inom gallgångscancer och inom trippelnegativ bröstcancer. Så kommer de första datasätten nu att komma fram här under slutet på året och vi kommer kunna börja presentera resultat där också. Och sen är det vårt andra projekt där vi då förväntar oss att göra färdigt de sista delen, vilket är den sista toxstudien som vi måste ha på plats innan studien får starta. Och sen skicka in en ansökan och förhoppningsvis komma igång i början på nästa år. Så att väldigt mycket på gång i bolaget. Och med det så tänkte jag egentligen bara lägga upp sammanfattningen här. Säga att vi stort fokus på bukspottkörtelcancer, icke-småcellig lungcancer.
Vi tycker att vi har fina data och vill bygga vidare på dem. Och vi har en bra kassa att bygga från här, att ta nästa steg. Och med det så tackar jag för uppmärksamheten och tar gärna lite frågor. Tack så mycket Göran. Jag vill påminna alla om att man kan smsa in frågor om man har det. Det finns på era program eller så ser ni det via webben. Intressant, spännande tider. Du nämnde ingenting om kassan här på slutet, men du har rest pengar så att du håller dig in till 2024, va? Ja, mitten av 2024 som det ser ut nu. Och då är det att det inte händer någonting med några milestones eller några, utan det är att ni genomför ert kliniska program. Ja, det är att vi genomför vårt kliniska program. Alltså de studier som är här också, att vi kommer inte satsa, liksom låta allting fara iväg, utan det finns ju, vi har ju 5 stycken kliniska studier. Och det här kommer vi så att säga se till att fokusera. Nu när vi fått de första datasätten så kan vi också se hur ska vi fokusera vidare så att vi liksom lägger pengarna på rätt saker framöver, definitivt. Sen det som inte är finansierat, det är ju ett kommande steg inom lungcancer. Just det. Men där är vi inte än, utan vi behöver mer patienter och mer data innan vi är redo. Mer evidens. Jag tänker lite grann på tittar man på de här olika preparaten, hur ser konkurrensen ut i andra forskningsprojekt som finns? Det är en jättebra fråga och då är det väl så här att om vi tittar på bukspottkörtelcancer så är det väl kanske ur ett konkurrensperspektiv en av de mest tacksamma cancerformerna att vara i. Det är relativt lite konkurrens. Det är en sjukdom som har varit väldigt svårbehandlad. Det finns en hel del misslyckanden tidigare. Jag tror många preparat som har testats i bukspottkörtelcancer har snarare gjorts utifrån att vi har ett cancerpreparat här på gång och nu testar vi bukspottkörtelcancer också. Istället för att verkligen försöka förstå biologin och komma in på biologin. Och jag tycker att vi har gjort det på ett nytt och innovativt sätt här. Som gör att vi tycker att det här är superspännande och de tidiga resultaten ser bra ut. Så det är ena sidan. Sen har du lungcancer som är ett getingbo. Det händer hur mycket som helst inom lungcancerområdet idag och det är väl så att säga utmaningen där är att det är en marknad som blir mer och mer segmenterad. Vi pratar inte om att alla lungcancerpatienter kommer få samma behandling utan det är snarare så att är du nydiagnostiserad med lungcancer idag så finns det kanske 15-20 behandlingar att välja på. Och sen är det beroende på hur du så att säga svarar på de första behandlingarna så finns det då andra linjens behandlingar som kommer variera mellan det här. Så att mer och mer komplext. Och det gäller att hitta en nisch. Jag tycker nu gick jag inte in på det, men jag tycker vi har hittat en liten nisch inom de här icke-skivepitel, icke-småceller lungcancer och lite grann utifrån vilken typ av behandling som de erbjuds. Just det. Med risk för att jag kanske var den enda som missförstod, men du var inne lite på bieffekterna av allting. Skulle du kunna dra det lite grann? För jag förstod inte riktigt skillnaden mellan cellgift och eran när det gäller hur bieffekterna faktiskt var. Nej, men så här är det att när du ger cellgifter får du väldigt mycket biverkan. Vi ser med ett undantag så ser vi egentligen precis samma biverkansprofil som med cellgifterna. Det vill säga att vi gör situationen värre. Och det är väldigt viktigt. Men däremot så gör vi den bättre. För att det är en biverkan från cellgifterna, det vill säga den här neuropatin. Som ju är smärta i så här, fingrar, händer, armar, fötter, ben. Som kan vara fullständigt outhärdlig. Den är mer eller mindre borta. I den här patienten. Så att vi har en biverkansprofil som är bättre än vad man förväntar sig med cellgifterna. Just det, men behandlingstid där, hur skiljer den sig? Jaha, nej, men vi lägger till vår behandling till cellgifterna. Så du har cellgifterna. Och det enda vi gör är att vi ger behandlingen samtidigt med cellgifterna. Och effekten blir att man får större effekt av cellgifterna då egentligen? Ja, alltså man kan väl säga att vi får en effekt av vår antikropp och du får effekt av cellgifterna. Och tillsammans så blir det här bättre än vad som är förväntat med bara cellgifter. Ja, men samt som biverkansprofilen är. Nej, men det är jättebra att du ställer frågan. Ja, men ibland förstår man inte riktigt ifall det cellgifter var ju ändå, det tror jag alla kan relatera till, att det är en ganska tuff behandling.
Det är det definitivt. Sen har vi i och för sig blivit duktigare på att hantera cellgifterna. Men det är fortfarande en tuff behandling. Absolut. Om man tittar på den här andra kan 10. Där ska ni in i klinik då. Vad ser du för risker här nu framöver? Kring det kliniska programmet kring detta? Ja, nej men alltså om vi tar i det korta perspektivet är det ju inte så väldigt stora risker utan vi ska få fram en dokumentation. Vi ska ge produkt till patienter här och det börjar väldigt försiktigt så man börjar med ganska låga doser. Man börjar med bara ge, det är ju en påse de ska få då eller en injektion. Och så ser man vad som händer om man tar blodprover, tittar på halveringstid och så vidare. Och det här är friska frivilliga i början. Ja, just det. Så du ser liksom inte någon patientrekryteringsproblematik eller något sånt där? Nej, den ser jag inte i början. Sen är det klart, sen är det ju beroende på hur resultaten utvecklas så kan det här ta lite olika vägar. Men nej, jag ser väl inte några sådana stora risker. Sen är det ju naturligtvis, man skickar in en ansökan till myndigheter. Har man tur så får man inga frågor. Man kan ju få lite frågor som kan ta lite tid att hantera här också. Det ligger lite grann utanför vår kontroll. Jag förstår det. Om man tänker långsiktigt då, med Kantarge, hur långt ska ni driva era preparat, har du tänkt? Ja, du. Nej, men alltså det är väl klart att vi är ett litet bolag. Om man tar extremsituationen så är det att man ska börja marknadsföra själv. Det har vi ju ingen chans att göra. Nej. Och ingen ambition att göra det. Och så idealt så ska ju det här ska ju våra projekt över till någon större aktör några år innan marknadsintroduktionen. Så att sen får man titta på vilken typ av cancerform. Så att sätta en registreringsgrundande studie i bukspottkörtelcancer är betydligt enklare än att sätta en registreringsgrundande studie till exempel i lungcancer eller inom andra sjukdomar. Så att det styrs ju. Vi vill ju naturligtvis kunna hålla kvar projekten för att komma ut i en situation att vi har en bra, liksom kan få ut bästa möjliga pris. Just det. Det är ju liksom naturligtvis i aktieägarnas intresse. Sen vill vi ju inte driva det all extendum så att det här blir bara dyrt och komplicerat. Så det är ju en balans vi har. Ja, men i princip kan det kan ju vara ganska närliggande och det kan ju dröja kanske några år. Nej, det vet man inte. Nej. Utan man får försöka driva igenom de här i ett studieprogram helt enkelt. Ja, vi får fokusera på den delen. Sen ska jag bara poängtera att det är klart att vi är synliga. Vi pratar med alla potentiella stora läkemedelsbolag som skulle kunna vara intresserade av det här. Och sen så vet ju vi, alltså det är väl egentligen så här att ofta så styrs ju affärerna av behoven i de stora läkemedelsbolagen. Det vill säga att om vi nu tar lungcancer eller bukspottkörtelcancer så kommer det styras av vad är behovet hos ett stora bolag att fylla på sin egen produktportfölj med preparat inom det. Och det kan ju vara väldigt olika från tid till annan. Det har ju med deras egna patentutgångar och med konkurrens och så vidare att göra. Och den där delen kontrollerar vi inte alls. Utan vi kan bara fokusera på att komma framåt så ska det här nog gå bra. Jag förstår det. Med risk för att jag kan missförstå, för jag är ingen expert på området, men Novartis har väl floppat med en produkt väldigt närliggande. Eller man ska säga, har det påverkat intresset för er någonting, tycker du? Men det är väl klart, alltså jag pratade om det här interleukinet alfa och interleukinet beta och Novartis har ju en antikropp som var riktad helt och hållet mot interleukinet beta. Och att de kom in i det här området, det är en lång historia som inte hade kanske att göra med att de hade en tung egen forskning som visade att det här var väldigt bra inom vissa lungcancersegment, utan det var snarare en tillfällighet och att de hade mycket muskler och kunde helt enkelt satsa på det här. Så att det är väl snarare att vi har ett problem att förklara. Samtidigt så är det ju så att när man väl förstår skillnaden mellan vår produkt och Novartis produkt så skapar det ju kanske mer intresse än vad det hade gjort innan. Så att det är väl liksom lite både och. Jag förstår. Stort tack Göran för att du kom. Tiden går. Vi hinner inte med några mer frågor nu tyvärr. Utan vi ska gå vidare i programmet och nästa bolag upp är Prostatype Genomics. Häng kvar.
Vi går vidare här. Välkomna tillbaka. På scen har vi Prostatype Genomics och Fredrik. Välkommen Fredrik, kör igång. Tack så jättemycket. Ja, god eftermiddag, eller god middag kanske man ska säga. Mitt namn är Fredrik Persson. Jag arbetar som vd på Prostatype Genomics och har haft äran att göra det de senaste 5 åren. En del ansikten är lite bekanta för mig faktiskt. Det ska ju vara här igen. Och syftet med min presentation är förstås att presentera Prostatype Genomics lite grann närmare. Och det uppenbara målsättningen är förstås att det ska vara så pass intressant att ni som är här i rummet eller ni som tittar online blir intresserade av att investera i vårt bolag. Det är ett bra tillfälle just nu, så jag kan väl säga utan att ha sagt för mycket. Och agendan egentligen för dagen sammanfattar många av de frågeställningarna man som investerare ställer sig. Jag vet om att det har varit många intressanta bolag här tidigare idag. Och jag tror att vi också kommer att kunna vara ett sådant när ni väl väljer era investeringsbeslut. Men tittar vi lite grann på varför Prostatype Genomics kan vara en bra investering, så är det ju så att vi är verksamma inom ett viktigt, stort, globalt område som är prostatacancer. Och där det finns ett uttalat kliniskt behov av bättre prognostiska biomarkörer. Och jag återkommer alldeles strax till att förklara vad jag menar med detta. Ur ett riskperspektiv, det är ett populärt uttryck dessa dagar, så är Prostatype Genomics inte ett bolag i utvecklingsfas, utan vi har passerat den fasen sedan en tid tillbaka. Vi är mer i en kommersialiseringsfas skulle jag vilja säga. Så den tekniska risken är mycket begränsad i Prostatype och Prostatype Genomics. Dessutom är det en potent produkt. 1/3 av diagnostiserade prostatacancerpatienter omklassificeras. Och varför det är viktigt ber jag att få återkomma till alldeles strax. Det är också en produkt som rent logistiskt är enkel att implementera i sjukvården, vilket också är en viktig punkt. Vår affärsmodell kommer jag att presentera närmare. Den är i högsta grad attraktiv, inte bara för oss utan också för våra partners. Och vi har varit hyfsat duktiga på att leverera enligt de målsättningar vi har satt upp i bolaget från första början. Och som sagt var, jag vill understryka det. Vi adresserar ett stort och ett viktigt och ett uttalat kliniskt behov på marknaden. Bolaget har som sagt var passerat forsknings- och utvecklingsstadiet. Men vi behöver naturligtvis som många andra bolag kontinuerligt arbeta med att stärka vårt vetenskapliga fotavtryck. Det är en av de punkterna vi fokuserar på och kommer att fokusera på säkert under en överskådlig framtid. Frågan om vi någonsin blir klara med detta. Kommersialiseringsdelen är förstås det andra viktiga området för oss. Och det är de här 2 områdena som vi då slaviskt arbetar efter. Marknaden då. Jag nämnde initialt att det är en stor marknad. Och det får man väl lov att säga när man tittar på de här siffrorna. 1,3 miljoner patienter om året ungefär nydiagnostiseras med prostatacancer. Tar man Sverige som ett exempel så är det cirka 11 000 patienter om året som diagnostiseras med prostatacancer. Samtidigt är det 100 000 ungefär, det vill säga 10 gånger så många, som har en diagnostiserad prostatacancer och lever med den oron det förstås innebär. Vi har en produkt som heter Prostatype. Prostatype fokuserar sig primärt på de patienterna som diagnostiseras som låg eller mellanrisk. Och jag ska försöka förklara vad det innebär. Det finns 3 grupper, 3 klassificeringar man använder sig av inom sjukvården och vården av prostatacancerpatienter. Hög risk, intermediär risk eller mellanrisk och låg risk. Vår sweet spot är låg och intermediära patienter. Så det blir en knapp miljon patienter om året då, som tillkommer i den poolen av patienter som är tänkbara för att använda Prostatype. Och ni ser att marknaden, den årliga marknaden är betydande. 5,5 miljard ungefär är den värd för oss per år. Vad är då Prostatype? Ja, det är en produkt som består, som ni ser till vänster på bilden, av ett laboratoriekit. Självklart. Själva värdet i bolaget, det stora värdet i bolaget, förutom kittet, ligger i den algoritm som är utvecklad
av oss och den omfattande databas vi förfogar över med riktiga prostatacancerpatienter. Så algoritmen kör mot databasen när vi har använt kittet, eller laboratoriet har använt kittet. Och det som behöver göras är att man utvinner RNA från cancerstamceller. Så vi mäter verkligen i pudelns kärna. Det är alltså inte ett blodprov utan det är ett vävnadsprov. Och från vävnadsprovet så utvinner vi RNA från de cancerceller som existerar. Och längst ner så ser ni hur själva resultatet presenteras för läkare och patient. Enkelt att använda, det är ett så kallat PCR-test, eller RT-qPCR till och med heter det. Och vi har säkert kommit i kontakt med det och ni har säkert kommit i kontakt med det på ett eller annat sätt i och med pandemin bland annat, där PCR-testning är vanligt. Och tittar vi lite grann och en viktig bild för mig att presentera, det är den här som ni ser framför er nu. Hur själva processen för en patient går till. Den blå pilen symboliserar själva diagnosförfarandet. Och det är under det förfarandet man konstaterar om det finns en prostatacancer existerande överhuvudtaget. När det väl är konstaterat, om det nu blir konstaterat, det är där vi kommer in i riskklassificeringsstadiet. Och det är viktigt vilken riskklass man hamnar i som patient. Låg, intermediär eller hög risk. För det är det som avgör vilken form av behandling man får som patient. Om man ens får en aktiv behandling. Så att som sagt var, Prostatype är inte ett diagnostiskt preparat eller diagnostiskt test, det är ett prognostiskt test. Så det är en liten skillnad där, en viktig men ändå skillnad. Så tittar vi lite grann på och ställer oss frågan, vilket man som investerare förstås gör också när det gäller life science-bolag. Och där finns det ett kliniskt behov för den här produkten. Och när det gäller Prostatype och Prostatype Genomics så kan jag utan att darra på manschetten säga att ja, det gör det. Det finns ett stort kliniskt behov. Inte bara i Sverige utan i hela västvärlden och i USA. Där prostatacancer faktiskt är den vanligaste cancerformen överhuvudtaget. I många länder vanligare med prostatacancer än med bröstcancer. Så tittar vi lite grann på Sverige och tar det som ett exempel. Så ungefär då 11 000 män diagnostiseras varje år. 7 000 av dem ungefär faller inom låg- eller intermediärriskgruppen. Som då är det segment som är vår sweet spot. Och ordet cancer är förstås ett stigmatiserat uttryck. Det är många som blir väldigt oroliga när man får reda på att man har blivit diagnostiserad med sin prostatacancer. Men det kan vara intressant att veta också hur stor risken är att avlida av prostatacancer om man nu, Gud förbjude, skulle få den diagnosen. Och då är det faktiskt så att olika studier har tittat på det här. Och någonstans mellan 1,5 och 3% av alla oss män, över 50 vanligtvis, som diagnostiseras, vi skulle avlida om vi inte fick någon form av behandling. Så om det är någonting som är positivt så är det väl egentligen att prostatacancer i sig och död i prostatacancer är väldigt ovanligt. Tack och lov. Men det är så här att över hälften, mer än 55% av oss män som diagnostiseras med en låg eller mellanriskcancer genomgår någon form av radikal behandling. Det kan vara operation, det kan vara strålning, hormonterapi eller kemoterapi. Så att det är ett väldigt glapp mellan de som verkligen behöver behandling och de som faktiskt får en radikal behandling. Och vad är då problemet med behandlingen? Jo, det är förstås biverkningarna. Och den vanligaste biverkan är tyvärr impotens. Ungefär hälften av männen drabbas av impotens. Och den andra vanliga förekommande biverkningen är inkontinens. Både fram och bak. Så att väldigt få avlider av prostatacancer, tack och lov. Men det är väldigt många som genomgår behandling. Så frågan är hur kan vi krympa det här gapet då? Och observera, det här är både lågrisk och intermediär riskpatienter vi pratar om. Och man kan framförallt ställa sig frågan, hur kan det vara så här?
2022. Hur kan det vara så här? Att mer än hälften av dem som diagnostiseras som låg- och mellanrisk behandlas radikalt med de biverkningar som finns. Och en förklaring, eller det jag skulle vilja säga med den här bilden är förstås att jag tror vi kan sammanfatta vad jag sagt så här långt med att det finns ett uppenbart kliniskt behov av att bättre kunna klassificera patienterna in i respektive riskgrupp. Återigen, låg, intermediär eller hög risk. Men det är också viktigt för de som diagnostiseras som lågriskpatienter att få en bekräftelse på att din cancer är inte aggressiv. Också där fyller Prostatype ett viktigt behov. Och varför ser det ut som det gör? Ja, det är klart att de diagnostiska hjälpmedel man använder sig av idag för att fastställa patientens grad av aggressivitet, de är gamla, de är trubbiga och de är i hög grad subjektiva. Och läkarkåren gör ett fantastiskt jobb. Urologer gör ett fantastiskt jobb i Sverige, vill jag understryka. Och det är inte lätt att sätta rätt prognos på en prostatacancerpatient. Men det är just där Prostatype kommer in. Det man använder sig av idag det är ett PSA-test som säkert vissa av er har genomgått eller tagit. Det är ett vanligt blodprov. Tyvärr säger det ingenting om graden av aggressivitet i cancern utan det är ett prostataspecifikt antigen man använder. I Sverige så har man också börjat använda sig av MRI, magnetkamera, i händelse av att man misstänker att det kan finnas något i prostatan som föranleder misstanke om någon form av cancer. Nu försvann bilden här, jag vet inte. Ser ni eller? Ja, på tvn här försvann den. Det kommer någon här. Men jag kan försöka komma ihåg ur minnet i varje fall då. PSA är ett verktyg man använder sig av. Läkarens finger är ett annat hjälpmedel. Det vill säga när läkaren försöker att känna med ett finger på prostatan. Och på det sättet avgöra vilken typ av cancer det eventuellt kan vara. Och det tredje är att, där ska vi vara. Det tredje är att, en patolog tittar på cancercellerna. Och med hjälp av en skala subjektivt försöker att avgöra hur allvarlig eller mindre allvarlig cancern är. Och de här trubbiga verktygen gör att man många gånger resonerar så här att okej, vi tar det säkra för det osäkra. Vi tar bort prostatan eller vi strålar för att vara på den säkra sidan. Problemet med det blir ju då biverkningssidan. Och det leder då i sin tur till överbehandling hos många patienter som faktiskt inte behöver behandlas radikalt för sin prostatacancer. Det Prostatype gör är att vi använder de vävnadsprov som tas i diagnosfasen. Ur dem utvinner vi RNA som analyseras av ett laboratorium. Och vi mäter de 3 gener hos den individuella patienten som är starkast kopplat till aggressiv prostatacancer. Nu försvann min bild här igen tyvärr. Det vore toppen om man kunde få tillbaka den med långsiktighet så att det funkar. Jag ber om ursäkt för detta. Så att Prostatype implementeras enkelt i kedjan idag. I den kedja sjukvården använder sig av för att diagnostisera och prognostisera en patient. Vi behöver inte ersätta någonting. Vi kastar inte ut någonting. Utan läkarna kan fortsätta använda PSA, de kan fortsätta använda den här Gleason-skalan och fortsätta använda sitt finger. Och med den erfarenheten jag har av hälso- och sjukvård och arbetat här i 30 år inom olika företag så är det en klar fördel att man inte behöver ersätta någonting utan vi är ett komplement till det som används. Och resultatet av Prostatype blir egentligen att vi stratifierar patienterna på ett bättre sätt. Jag delar in dem i rätt riskkategori. Och med rätt riskkategori menar vi då, ska vi behandla patienten radikalt eller inte? Och det här märker jag när jag pratar med patienter, vilket jag gör i princip varje dag, att man förväntar sig i allt högre utsträckning att man vill veta hur ser det ut för mig och mina personliga genuttryck. Jag vill veta vad min risk är.
som individ. Och det är ju ganska självklart att man vill ha det svaret som enskild patient. Och resultatet blir med Prostatype att färre patienter behöver undergå radikal behandling. Och jag ber er titta på den här bilden. Det är rätt mycket siffror. Den är inte helt optimal den här bilden, men ändå. Jag ber er börja med att titta längst till höger. Det här är resultaten från en valideringsstudie utförd av docent Göran Ahlgren som faktiskt är verksam här i Lund. En av Sveriges mest respekterade urologer. Han tittar på patienter diagnostiserade i Lund och Malmö 2008 till 2010 och jämförde behandlingsstrategin för de patienterna med vad som skulle hända om man också använde Prostatype. Och som ni ser, mer än en tredjedel av alla patienter skulle omklassificeras primärt från en högre riskgrupp till en lägre riskgrupp. Så de här patienterna har vi uppföljningstider på mellan 10 och 14 år ungefär, de här patienterna. Så det är en väldigt väl genomförd studie som kommer att publiceras inom kort. Och det som framförallt är intressant är om man tittar på intermediärgruppen som är den stora gruppen bland prostatacancerpatienter. Där 37% av alla de patienterna kunde klassificeras neråt till lågrisk. Och det är viktigt, för lågriskpatienter innebär generellt sett att man ställs på aktiv monitorering. Vilket är samma sak som att man följer patienten med ett blodprov istället för att patienten ska behöva genomgå en radikal behandling med de bieffekter det finns med det. Noterbart är också att ett antal patienter, 13 i den här studien, flyttades från högrisk till lågrisk. Och när jag såg det här första gången så fick jag ju stora dåndimpen. Jag tänkte, så kan det väl verkligen inte vara. Men det var det. Ingen av de patienterna har avlidit av sin prostatacancer. Och i samtliga fall så klassificerades de som högrisk på grund av att läkaren tyckte när han kände med sitt finger att den patienten tillhör det som kallas för T3. Och då hamnar man automatiskt i högriskgruppen. Så att tillskottet av Prostatype gör att vi bättre och säkrare kan klassificera patienterna in i rätt riskgrupp. Och också för de 2/3 av patienterna där Prostatype bekräftar det ursprungliga diagnosen. Också för dem är det förstås viktigt att veta att mina genuttryck bekräftar det som sjukvården har sagt till mig tidigare. Så att det är inte bara de vi klassificerar om som har nytta av det, utan det är också patienter som så att säga har rätt diagnos eller prognos. Och vem vinner då på Prostatype om vi går över lite mer på den kommersiella sidan? Ja, det är förstås patienten som är den stora vinnaren. Får en objektiv second opinion med hjälp av vårt test och förhoppningsvis då, de vi kan undvika att operera, en förbättrad livskvalitet. Urologen får ett bättre beslutsunderlag när han sitter med patienten framför sig, eller hon sitter med patienten framför sig. Och det är klart att vi hjälper då primärt till med att minska risken både för över- och underbehandling. För patologen, som är inblandad i den här processen också, får en objektiv bedömning av cancern. Och drar också ut maximalt av de vävnadsprover som patienten tillhandahåller. För laboratorierna är det här intressant. En enkel process att genomföra. Det är inga konstigheter tekniskt. Och i vissa länder så kan det vara av intresse att man också kan tjäna lite pengar på att köra Prostatype-tester. Och en annan stor vinnare är förstås sjukvården i stort. Det är stora pengar i omlopp och mycket pengar att spara genom att implementera Prostatype i sjukvården. Och var befinner vi oss som bolag? Ja, vi följer ju den marknadsresa som många andra bolag följer. Det börjar normalt sett med att man måste komma på eller undersöka om ens test eller produkt fungerar helt enkelt. Och att visa på att det har en klinisk signifikans. Det stadiet har vi som sagt var passerat redan. Och det är dessutom i steg 2 och 3 bekräftat av flera externa retrospektiva studier. Vi befinner oss nu i Europa i pre-reimbursement-fasen. Vi försöker att sälja produkten. Vi lyckas bra med det, tycker jag. Och parallellt så arbetar vi just nu med introduktion i USA. Det händer otroligt mycket i bolaget just nu. Den amerikanska marknaden är hyperintressant för oss som bolag. Och jag återkommer till det alldeles strax. Och i EMEA så riktar vi oss primärt, vad jag vill ha sagt också, till privatmarknaden initialt.
Då brukar ofta vara så, oberoende av vilken produkt man arbetar med, att privatmarknaden är lite snabbare på nyheter än vad den offentliga vården är, med all respekt. Så att det är privatmarknaden vi riktar in oss på. Men den här affärsmodellen, om ni börjar att titta från höger, så ser ni att med privatmarknaden menar vi försäkringsbolag, privata sjukhus, sjukhuskedjor, betalande patienter, alltså privatpatienter. Och priset för Prostatype ligger på ungefär 22 000 kronor per test. I Europa alltså. Och vi har satt den prisnivån för att bröstcancergentester ligger på ungefär den här nivån. Så vi tror att det är realistiskt att utgå ifrån att vi kommer att ligga där också när vi väl får reimbursement i Europa. I USA är priset ungefär det dubbla per test. Och nyckeln här för oss är att hitta rätt partner och rätt setup i de länderna där vi har inlett vår verksamhet. Och som ni ser så betalar vår partner 6 500 till 7 000 kronor ungefär till oss på Prostatype. Ibland får jag frågan, men varför ger ni bort så mycket marginal, Fredrik? Om ni kan ta 22 000 för ett test och, och er partner får bara betala 6 500. Men vi vill vara en attraktiv partner till våra samarbetspartners helt enkelt. Och med det beloppet ni ser att vi fakturerar så har vi en bruttomarginal på över 90%. Så vi klarar oss rätt så bra på det också. I den här marginalen ligger förstås en vinst till vår partner, men det ligger också en kostnad till labben och en ersättning till läkaren i de länderna där man kan ersätta läkaren. Så att så här ser affärsmodellen ut. Den är ganska enkel. Likadan i USA, vill jag säga direkt. Och går vi vidare och tittar på vad vi har åstadkommit inom EMEA under förra året och det här året, så är det de marknaderna ni ser med ett litet kors på här. Spanien, England, Italien, Tyskland och Schweiz. Där vi har inlett samarbeten och där försäljningen på de flesta marknaderna redan har kommit igång. Vi drabbades liksom många av våra kollegor i branschen av coronapandemin förstås. Det var svårt för oss att komma ut till läkarna under en period. Det här året har varit avsevärt mycket bättre ur det perspektivet jämfört med förra året. Och när det gäller USA så har vi redan etablerat oss där. Vårt helägda dotterbolag är på plats. Vi var själv över i USA innan sommaren här under AUA som är en av världens största och viktigaste urologikongresser. Prostatype och resultat från våra studier presenterades och diskuterades med väldigt många urologer där borta. Och också med kommersiella partners. Och just nu så arbetar vi med att hitta en vd för vårt amerikanska bolag samt en medicinskt ansvarig initialt borta i USA. Förstås kommer organisationen att utvidgas där borta. Och vi är i slutförhandlingar, mycket viktigt, med ett av de ledande sjukhusen i USA för att göra en valideringsstudie. Och varför är USA intressant då? Jo, det är intressant för att de har använt den här typen av biomarkörer i USA i mer än 10 år redan. En otrolig skillnad när man pratar med urologer i USA jämfört med Europa. Amerikanerna vet direkt vad det här handlar om. Och de arbetar med den här typen av markörer i sin vardag redan idag. De är subventionerade av Medicare och av privata försäkringsbolag redan. Ni ser själva vad subventionsnivån ligger på, mellan 3 500 och 4 000 dollar per test. Och det är ett stort intresse för Prostatype när det gäller de fördelarna vi kan uppvisa. Vi har en genetisk signatur när vi mäter genuttrycken i embryonala stamceller. Det är en unik biomarkör, det finns ingen liknande globalt. Och vi kommer själva inte att bygga upp en jätteorganisation i USA utan vi ska hitta rätt partner. Det blir billigast på det här sättet, risken blir så låg som möjligt. Och det finns många bolag, det vet ni också, som sitter i det här rummet och ni som lyssnar. Många bolag som har tagit på sig en lite för stor kostym när det gäller USA. Vi tänker inte göra om det misstaget. Så vi kommer att samarbeta med ett så kallat CLIA-certifierat labb borta i USA. Och en kommersiell partner. Och det är klart att med den här affärsmodellen jag visar precis så är det ganska naturligt att det är ett stort intresse både från läkare och kommersiella partners att arbeta med oss. Och vår risk är begränsad återigen i USA. Vi vet vad vi gör för någonting. Vi kommer inte att ansöka om en FDA-godkännande. Det har inte våra konkurrenter heller. Utan det blir en så kallad LDT-registrering.
Vilket betyder att det är partnern som är viktig i förhållande till FDA. Vi kommer själva inte att ta de riskerna. 2021 var ett tufft år för oss. Det känns länge sedan att prata om 2021 nu. Men vi lyckades uppfylla det mesta under det året. Vi nådde inte försäljningsmålet 2021 av förklarliga skäl. Vi fick inte komma ut och träffa läkare. Och för 2022 så här långt så ser det ut så här. Ni ser att vi har lyckats med en hel del också i år. Våra milstolpar är baserade på den vetenskapliga och framförallt på den kommersiella delen. Och det går hyfsat. Vi är inte riktigt klara ännu med allting. Men vi hoppas att kunna visa er bara gröna rutor för 2022 här om några månader. Och när det gäller värderingen av bolaget så har vi förstås, liksom många av våra kollegor i branschen, rättvist eller orättvist, det kan man väl diskutera. Men våra Redeye har tittat på oss och gjort en omfattande analys som ni kan hitta på vår hemsida. Där man har satt fair value base case för oss på runt 15 kronor. Där vi befinner oss idag. Och där kan jag säga, där är vi inte idag. Så mycket kan jag konstatera. Så det borde finnas en inflationsskyddad uppsida. Så kan man väl uttrycka det i det här bolaget. Så återigen, låt mig sista bilden jag vill visa er. Jag hoppas att kunna besvara de här frågorna på ett attraktivt sätt för er. Vi är verksamma på en stor global marknad. Det finns ett stort behov av bättre prognostiska biomarkörer. Vår produkt är redan i kommersialiseringsfas. Den tekniska risken är borta. Potensen, höll jag på att säga, prestandan menar jag, i produkten är imponerande. Mer än en tredjedel omklassificeras till rätt riskgrupp. Enkelt att implementera på laboratorierna. Affärsmodellen har jag pratat mycket om. Och vi är hyfsat duktiga på att leverera. Och framförallt det som är viktigt, det finns ett stort kliniskt behov för vår produkt. Tack för ordet. Stort tack för detta, Fredrik. Tack. Vi får köra lite fort där, för vi har inte så många minuter på oss. Men lite så här, nu är jag verkligen urolog eller patolog, men jag tänker lite grann, många av de människorna som genomgår för er teknik bygger på att det finns en cancer i prostatan. Man kan inte diagnostisera alla vi här i rummet och sen få en prognos, utan det måste finnas en cancer. Ja. Jag tänker en person som får cancer, det värsta som kan hända om man har prostata är ju inte att du får en dålig behandling utan att du får metastaser, om jag har förstått det hela rätt. Om du inte behandlar den? Ja, exakt. Det är rätt. Och det är de man avlider av vill jag understryka. Och då menar jag lite, eller då vill jag undra, med eran teknik så behandlar man inte cancern helt enkelt? Nej. Utan man får följa upp då så att man inte får metastaser? Exakt. Ja. Okay. Men det är liksom inte 100% sannolikhet att du inte får metastaser med en teknik. Om du förstår du vad jag menar? Jag förstår vad du menar. Jag förstår vad du menar. Det finns inga tester som är 100%. Det är säkert inte vårt heller. Vi har ännu inte visat fel. Men jag kan aldrig stå här och säga att vi kommer aldrig att visa fel. Men den sannolikheten är extremt låg att vi skulle missa en patient. Det är snarare tvärtom, att vi fångar upp också de patienter som missas och har en för låg klassificering. De skjuter vi också upp i riskkedjan. Så ur urologens och patientens perspektiv är också den egenskapen viktig när det gäller Prostatype. Ja, just det. Så att egentligen sjukvården monitoriserar då efter ert resultat. Så att patienten inte får metastaser eller något annat som... Ja, det är riktigt. Det är riktigt. Man kan inte bara lämna patienten vind för våg, utan man bör, och vi rekommenderar att man följer upp patienten med det här PSA-testet som tyvärr inte är allt för bra, men det är det som finns tillgängligt idag. Men jag förstår. Sen, du nämnde inte det här, men du har rest lite pengar. Hur länge är ni kapitaliserade? Vi är kapitaliserade en bra bit in i nästa år. Vi har en option kopplad till den emission vi genomförde som faller ut i mars. På samma värde eller samma nivå som själva emissionen gjordes. Och det borde vi kunna klara av, tycker jag. Framförallt med tanke på det som kommer här de närmsta månaderna. Jag förstår. När man tittade på den här, du hade ju rätt mycket actions som du ska uppnå om alla rutor ska bli gröna. Ja, det är inte bara jag. Det är mina kollegor naturligtvis som gör det mesta av jobbet. Ja, jag förstår det. Men jag tänker lite grann, en del var ju faktiskt lite finansiell där. Du ska upp en ganska betydande omsättning och den måste komma nu i höst då, antar jag. Den kommer i höst. Vi har
viss omsättning redan, men det kommer att komma mer omsättning. Så mycket kan vi säga i varje fall, utan att säga allt för mycket. Eller hur? Man får titta på Q3-rapporten när den släpps. Ja, men du siktar i alla fall på att den ska bli grön, den omsättningsprognosen? Absolut! Ja, men jag förstår. Du var ju lite inne på det här, men jag tänker bara kort också så att man förstår. Om man tänker att amerikanska marknaden har en stor potential. Ja. Hur särskiljer ni er lite grann mot de här redan existerande konkurrenterna som finns i marknaden? Otroligt bra fråga. Jag lämnar den tekniska delen för att vi mäter generna på ett annat sätt och mycket färre gener än våra konkurrenter mäter. Den stora skillnaden är egentligen affärsmodellen. Där vi bjuder in partners som idag inte har möjligheten att kunna tjäna pengar helt enkelt på den här typen av tester. Vår affärsmodell är totalt annorlunda. Vi vill samarbeta med externa aktörer. Det är den stora skillnaden skulle jag vilja säga kommersiellt. Och en avgörande skillnad kommersiellt. Jag tänker när man håller på med medicinteknik och sådär så behöver man ju ofta ha någon form av validering och liknande, alltså key opinion leaders, dylikt. Den delen känner ni er redo för i USA? Eller finns det? Ja, det gör vi. Men vi kommer också, det är ingen slump att vi arbetar och hittar en vd och en medicinskt ansvarig chef. Vi har mer att göra där borta. Jag kan inte sköta det också. Omöjligt. Långt över Atlanten. Ja. Stort tack för att du kom, Fredrik. Tack så jättemycket. Vi ska gå vidare. Vi har en paus nu och sen är vi tillbaka med nya bolag. Och första bolaget är Aktiespararna. Tack.
Mina damer och herrar, börshajar och allmänt bolags- och samhällsintresserade. Det här är Aktiedagen. Mitt namn är Linda Wikström. Varmt välkommen. Jag säger också varmt välkommen till Agnes Michanek som ska representera Accusort här ikväll. Välkommen. Tack så jättemycket. Hej, Agnes Michanek heter jag. Jag arbetar som Commercial Director på Accusort. Och idag tänkte jag ge er en introduktion till vilka Accusort är. Och varför jag tycker att Accusort är ett fantastiskt spännande bolag att arbeta på. Och också vad vi kan göra för att förbättra hälsovården och sjukvården så som den är idag. Och jag tänkte börja med lite data. Visste ni om att globalt sett de 3 sjukdomsgrupperna som orsakar nästan 70% av alla dödsfall, det är hjärt- och kärlsjukdomar, det är infektionssjukdomar och det är cancer. Vill man göra någonting åt de här sjukdomarna och hitta en möjlighet att förbättra livet för folk som drabbas av sjukdomar, så är det att säkerställa att man har en snabb diagnos och att den diagnosen är säker. Ett annat som är kritiskt för att man ska kunna hjälpa människor som drabbas av de här sjukdomarna, det är att vi kan erbjuda dem lättillgänglig behandling. Så att man kan förlänga livet och säkerställa att även människor som drabbas av svåra sjukdomar kan leva långa och lyckliga liv. Så hur kan Accusort hjälpa till här? Accusort är ett bolag som har en helt unik teknologi som möjliggör integrering och automatisering av provberedning. Och det här är någonting som är en nyckel. Om man vill kunna sprida och få ut bra diagnos till en större mängd med människor, så behöver vi kunna gå ifrån sjukhuslabben och ut till där patienterna finns. Och idag är det inte helt lätt att göra, för att ska man ha mer avancerad diagnostik så räcker det inte bara med ett blodprov i fingret, och det räcker inte heller att titta på helblodsprovet. Utan man behöver kunna dela upp proverna och titta på olika fraktioner i blodet för att kunna göra en snabb behandling, för att göra en snabb diagnos. Och vi ser att vår teknologi passar väldigt väl in för att förbättra och avancera möjligheten att utveckla ny patientnära diagnostik. För att adressera de här 3 sjukdomstillstånden, cancer, infektionssjukdomar och hjärt- och kärlsjukdomar, så behöver man jobba med att ta fram nya sätt att diagnostisera det. Forskarna behöver bättre verktyg för att kunna titta på biomarkörer och ta fram nya diagnostiska metoder. Även där kan vår teknologi hjälpa till. Och när man väl har en diagnos på plats och patienten vet om att den lider av en sjukdom, så vill man ju ingenting hellre än att få tillgång till en säker och bra terapi. Det som har kommit mycket på sistone är cellterapier, där man tittar på att behandla patienterna med deras egna celler. Och där ser vi också att vi med vår unika provhanteringsteknologi kan göra en stor skillnad för att göra de här behandlingarna mer lättillgängliga. Så vad är då Accusorts teknologi och vad är det som gör oss så unika? Accusort jobbar med en kombination av mikrofluidik och ultraljud. Och genom att göra det så kan vi flytta på olika typer av partiklar i vätskor, så vi kan separera ut celler ifrån ett prov. Och vi kan ta fram blodplasma som är väldigt, väldigt ren på ett integrerat och automatiserat sätt. Den här teknologin är väl beprövad. Den har forskats på i Lund i över 20 år. Och den är också väldigt flexibel, så man kan förändra den så att man kan plocka ut en lång rad med olika typer av prover ifrån ett vanligt blodprov eller från ett cellprov. Om vi tittar på videon som jag har här, så när vi sätter igång ultraljudet så samlar vi ihop alla cellerna i mitten av kanalen. Och vi får en väldigt ren blodplasma som vi kan samla in i sidan av kanalen. På liknande sätt så kan vi göra andra typer av separationer och isolera ut en viss typ av celler eller extracellulära vesiklar som är små blåsor av celler som ger meddelanden till alla cellerna runt omkring och används i cellkommunikationen. Vår teknologi är skyddad av 7 olika patentfamiljer och vi jobbar kontinuerligt med att hitta nya sätt att skydda vår teknologi för att säkerställa att vi kan fortsätta arbeta fritt framåt. Idag så har Accusort 2 typer av produkter. Vi har vad vi kallar våra OEM-komponenter. De är små
enheter som innehåller vår teknologi som är lätta att integrera in i andra tillverkares instrument. Vi använder dem för att erbjuda företag som jobbar med utveckling av diagnostiska system och terapeutiska system en möjlighet att integrera provhanteringen. Utöver det så har vi 2 stycken typer av forskningssystem. Ett som heter AccuTrap och ett som heter AccuWash. Med dem så arbetar vi både med potentiella OEM-partners för att validera en provberedningsteknologi eller för att stödja dem i deras utveckling av nya diagnostiska eller terapeutiska metoder. Utöver det så jobbar vi med forskare för att bredda de applikationerna som vi själva kommersialiserar. För att säkerställa att vi kan använda vår teknologi till fler och fler områden. Om vi tittar på vad vi är någonstans och vad vår affärsmodell är. Så är Accusort ett företag som utvecklar och kommersialiserar lab-on-a-chip-moduler som innehåller vår unika provberedningsteknologi. Och den kan användas för till exempel blod-plasmaseparationer eller för att separera ut en viss typ av celler från ett blodprov. Men man kan också använda den för att göra provberedning av cellprover, till exempel för cellterapier. Och våra närmsta partners, våra samarbetspartners, det är life science-företag som jobbar med att utveckla diagnostiska devices eller som jobbar med att utveckla nya typer av terapier. Och tillsammans med dem så jobbar vi med att integrera vår teknologi in i deras devices. Så vi står inte för kommersialiseringen till slutkund, utan det gör våra partners. Och vårt erbjudande till partners består av 2 bitar. Dels är det drivenheterna som styr vår teknologi. Och de byggs in en i varje system. Och utöver det så är det vår separationsenhet. Och den är en consumable. Där man använder en enhet till varje patient. Och våra partners i sin tur säljer sina system till slutkunden som kan vara ett sjukhus eller en klinik. Och det kan också vara till exempel en vårdcentral. Och där köper man in ett system eller i vissa fall ett par system till varje klinik. Men i gengäld så köper man in ett större antal av förbrukningsvarorna. Så det är på det sättet så är det en skalbar affärsmodell också. Och tittar man på vad vi har för projekt på gång idag så har vi, om vi tittar på världskartan här, den röda stjärnan är där vi har ett signerat licens- och distributionsavtal. Och det är tillsammans med en amerikansk partner som vi har jobbat med i flera år. Som tittar på att integrera vår teknologi i deras nästa generations device. De gula stjärnorna är där vi har signerade feasibility-studier och jobbar tillsammans med olika företag för att integrera vår teknologi i framtida devices. Och det är ett första steg mot att komma till en fullskalig kommersialisering. De gröna stjärnorna är där vi har inledande diskussioner där vi pratar med företag som är intresserade av att lära sig mer om vår teknologi och intresserade av att göra gemensamma studier. Under flera år så har vi jobbat mycket med olika tillverkare som gör diagnostic devices för patientnära testning. Men det vi har sett har varit en nyhet under det senaste året där vi har sett en stor utveckling. Det är inom cellterapier där vi har flera företag som jobbar med cellterapi. Som har kommit till oss de senaste åren. Så vad är cellterapier då? Cellterapier har ibland beskrivits som liksom den nästa revolutionen inom sjukvård. Som ska kunna bota eller återskapa förlorade funktioner. Som ska kunna bota idag obotliga cancersjukdomar. Och principen den fungerar på är att du använder kroppens egna celler och tränar dem för att bekämpa sjukdomen. Så det man gör är att man tar ett prov från patienten innehållande celler. Och sen isolerar man en viss typ av celler från det här provet. Därefter tränar man om de cellerna. Så att de ska bli specialister på att bekämpa sjukdomen, oftast en cancer. Och när man väl har gjort det så odlar man upp dem så att de kommer upp i ett stort antal celler som man sen återinför i patienten. Och förhoppningen med att göra det är att de ska attackera den sjukdom man har och släcka ut den och döda av den. Idag finns det inte så jättemånga behandlingsmetoder. Fastän det finns ett jättestort potential i cellterapier så finns det inte så mycket tillgängliga behandlingar. En av anledningarna är att det är väldigt, väldigt dyra behandlingar. En enskild cellterapibehandling kan kosta uppemot $500 000 US.
Så det här gör ju att de här terapierna är ju inte idag tillgängliga för den breda massan patienter. En annan sak är att det finns inte så många sjukdomar idag som är godkända att behandlas med cellterapier. Så fältet är väldigt innovativt och det görs stora satsningar på att hitta nya metoder. Hitta bättre behandlingar och hitta nya områden där man kan använda cellterapi. Det andra som man satsar jättemycket på, det är att titta på hur man kan förbättra produktionsflödena. Så att man kan erbjuda bättre, lättare produktion, säkrare produktion än vad man gör idag. Pratar man cellterapier så finns det ett antal olika typer av cellterapier. När det gäller cancer så har man pratat väldigt mycket de senaste åren om CAR-T-cellterapi. Och CAR-T-cellterapi, det är när man plockar ut immunceller från kroppen och sen tränar om dem så att de blir aktörer som verkar direkt mot en cancer. Och det gör man genom att modifiera generna i cellerna. Och när man gör det här så behöver man i flera steg hantera proverna för att först välja ut rätt celler, sen träna dem, sen tvätta bort det materialet som är kvar från träningen innan man kan odla upp dem och föra in dem i patienten igen. En annan typ av terapi som man ofta tittar på om man har solida tumörer, det är att använda sig av en speciell typ av immunceller som det finns inuti tumörerna och plocka ut dem och rena upp dem och låta dem växa till och träna upp dem så att de kan attackera även solida tumörer. Så man har en behandling för den typen av sjukdomar där operation ibland är jättesvårt att genomföra. Det som har kanske funnits längst på marknaden är ju stamcellsterapier där det finns ett antal tillgängliga behandlingar. Där man använder sig av donatorceller för att bota till exempel blodcancersjukdomar. Det man jobbar mycket med idag och där Aktiespararna också är inblandade i några forskningsprojekt är att titta på regenerativ terapi. Det vill säga där man har förlorat en funktion på grund av sjukdom. Det kan vara till exempel Parkinson. Och man kan använda vår teknologi för att förbereda de här proverna så att man kan få en bättre och säkrare cellbehandling. Och det är ju här vi ser att Aktiespararna kan göra en skillnad. Idag har man en jätteutmaning om man vill jobba med cellterapier. För det är supersvåra produktionsflöden med väldigt många manuella steg. Man behöver centrifugera, man behöver tvätta, man behöver hantera proverna. Och varje gång som du har en individ som interagerar med ditt prov så har du en risk för att introducera någon form av smitta och förstöra det provet så att det inte går att använda till patientbehandling. Och det här leder till att man får en osäker produktionsprocess och också att man får en väldigt hög kostnad. För alla de här manuella hanteringen så behöver du ha personer som kontrollerar och mäter och säkerställer att det materialet man vill använda för behandlingen är tillräckligt bra. Och det vi måste ha i åtanke här också, det är att de patienterna som får den här typen av behandling, det är inte du och jag som står här idag och är liksom friska och glada, utan man är jättesjuk. Och man har kanske en chans att få den här behandlingen. Och för att man ska maximera patientens chanser att överleva så är det absolut kritiskt att den här behandlingen blir säker och att den blir rätt och att man kan få den precis när den behövs. Och det är här som vi känner att vi med vår unika teknologi för att hantera prover, för att automatisera provhanteringsflöden faktiskt skulle kunna bidra med någonting helt unikt. Vi skulle kunna hjälpa till att ta bort behovet för centrifugering, ta bort behovet för all den här manuella provhanteringen. Och vi ser att det finns flera steg i processen där vår teknologi skulle kunna vara ett värdefullt verktyg. Den kan användas för att isolera celler. Så att man säkerställer att man har precis rätt celler som man tar med sig in och tränar och låter växa till. Och vi kan använda den för att tvätta bort alla föroreningar som skulle kunna finnas med under den här processen. Så att vi säkerställer att det provet som patienten sen ska få, det provet som ska rädda patientens liv, faktiskt håller den kvaliteten som det behöver göra för att fungera på bästa sätt. Och då kan man ju fundera, varför har Aktiespararna inte redan gjort det här? Varför har vi inte färdiga OEM-moduler för att utföra cellbehandlingar? Och utmaningen vi har haft är att när man jobbar med mikrofluidik så jobbar man ofta med små flöden, små provvolymer. Ska man jobba med behandlingar och cellterapier, även om det är på individnivå, så behöver man kunna hantera lite större provvolymer på ett tillräckligt snabbt och effektivt sätt.
Och där är någonting som vi har jobbat med under de senaste åren, att utveckla vår teknologi så vi ska kunna möta det behovet och komma upp i den kapaciteten. Och vi börjar närma oss det. Vi ser att vi snart är där. I dagsläget är vi inte långt ifrån att ha den kapaciteten som krävs för att vi ska kunna vara en riktigt viktig aktör inom det här området. För vi ska kunna göra en skillnad. Och det ser många andra också. Vi har under det senaste året sett ett stort intresse från olika life science-företag som jobbar inom cellterapiområdet. Där de kommer och träffar oss på konferenser och ser att men den här teknologin, den vill vi undersöka och se hur den kan fungera tillsammans med våra andra utrustningar. Och de vill är ju ta bort centrifugeringen, de vill ta bort den manuella hanteringen, de vill göra automatiserade lösningar. Så man kan säkerställa kvaliteten genom hela beredningsprocessen. Och för vår del så ser vi ju det här som en fantastisk affärsmöjlighet där vi kan utnyttja vår teknologi och bygga färdiga Accusort OEM-moduler som är specialanpassade för cellterapier. Där vi kan knyta an till våra kunder och kommersialisera dem tillsammans med våra partners. Och det ligger ju väldigt väl i linje med vår övergripande affärsmodell där vi tittar på att utveckla och reproducera de här consumables eller förbrukningsvarorna. Och vi ser att vi gör det egentligen på 2 olika sätt. Till en början gör vi det ofta i samarbete med andra aktörer. Där vi gör specialanpassade kundunika lösningar som kan gå in till en specifik tillverkaresystem. Och mer på lång sikt så ser vi att vi kan göra det här och erbjuda standardlösningar där vi har enkla integrerbara moduler som vi kan sälja till diverse olika företag som jobbar inom fältet för att de i sin tur ska kunna integrera en provberedning in i sina system. Och så lite som en wrap-up på min presentation och lite om varför jag tycker att Accusort är fantastiskt. Det finns ett enormt behov för att flytta ut diagnostik till patienten, närmare patienten, så att fler kan ta del av avancerad diagnostik och se till att få en möjlighet att få rätt diagnos riktigt tidigt. Ju tidigare man får rätt diagnos när man har en allvarlig sjukdom, desto lättare är det att behandla den, desto mindre behandlingar behöver man. Men också när man väl har kommit dit, när man står där med den här sjukdomen, när alla de andra behandlingarna har fallerat, att det ska finnas en lösning till, det ska finnas en väg framåt till exempel en cellterapi som gör att man kan bli frisk från en sjukdom som tidigare inte har varit botbar. Och vi ser att vi med vår unika validerade provberedningsteknologi faktiskt skulle kunna hjälpa till här och erbjuda något unikt som inte finns idag och erbjuda en väg framåt. Och det här är väl varför jag tänker att det ska vara intressant att investera i Accusort. Man får möjligheten att vara med på vår resa, i vår affärsmodell att kommersialisera vår teknologi på ett skalbart sätt genom att erbjuda de här förbrukningsprodukterna tillsammans med större life science-företag. Men också att man får möjligheten att vara med och hjälpa till och förbättra hur sjukvården bedrivs idag. Hjälpa till att ge patienter med idag obotliga sjukdomar ett bättre liv, ett längre liv, ett hälsosammare liv. Och det var avslutningen på min presentation idag. Det har varit jätteroligt att få vara här och tack så mycket för att ni lyssnade. Tack så hemskt mycket. Och då tar vi några frågor. Tack Agnes. Hur lång tid brukar det ta innan man lär sig att uttala akustofluidik? Akustofluidik. Det kan vara en utmaning ibland. Okay. Vissa tar den livstid. Jag förstår det. Men det handlar alltså om att med ultraljud separera och analysera biologiska celler. Kan du beskriva hur den processen går till? Alltså hur ser det ut när man gör det här? Lyser man med ultraljud? Alltså ultraljudet syns ju inte utan ultraljudet är ju liksom osynliga vågor kan man säga. Så att det man gör när man använder våran teknologi det är att man anpassar kanalens design med det ljudet man använder. Och då skapar man ett kraftfält i kanalen. Så när du har partiklar i en vätska så kan du få dem att flytta sig till den delen av kanalen där trycket på dem är minst. Och hur de förflyttar sig där det är helt beroende av hur stora de är och hur tunga de är. Så på det sättet så kan man selektera ut riktigt många olika typer av prover från varandra. Och
det här tar alltså bort behovet av centrifugering och gör att man får en snabbare process. Det här kan... Berätta igen, på vilket sätt är det här bättre än tidigare sätt att utföra den här så att analysen? När man jobbar med centrifugering så behöver du en rätt så stor volym, så du tar ofta ett helt rör med blod från patienten. Sen måste du ha någon eller ett automatiserat robotsystem som placerar proverna i en centrifug. Sen så har du centrifugeringstiden och sen så måste provet flyttas och blodplasma måste avskiljas från cellerna. Med våran teknik så gör vi det möjligt att bygga in det här i ett litet format så att du kan integrera det in i ett system så att du får hela provflödet i systemet. Så istället för att först separera bort delar av provet och flytta det provet till analysinstrumentet så bygger du in den biten så du kan ta helblodsprovet direkt till instrumentet. Så att man kortar ner processen och gör den snabbare? Så du kortar ner processen och gör den snabbare och gör den enklare och gör den mindre beroende av operatören och användaren. Okej. Men finns det fler som gör det här? Finns det här redan ute på marknaden, den här tillvägagångssättet i någon form? Det finns inte fler som gör det med ultraljud på det sättet så som vi gör det. Utan det är ganska unikt för Accusort att man har den kombinationen av mikrofluidik och ultraljud. Så vi tar väl den här konkurrensbiten när vi ändå är inne på det. Hur ser ni på konkurrenssituationen? Så jag ser positivt på det sättet. Jag ser inte att vi har så mycket direkta konkurrenter. Vi kommer ju alltid jobba mot centrifugen och så länge du håller dig på stora sjukhuslabb så finns det ju hela produktionsflöden redan för hur man hanterar blodprover. Och där har man ju oftast automatiserade system med centrifuger och alltihopa som liksom delar ut proverna till olika analysinstrument. Kommer man ut på vårdcentraler och på längre från sjukhuslabben så finns det ju inte riktigt den teknologin. Utan då har man ju antingen ett beroende av att man kan analysera saker direkt i blodet. Eller att man efter det skickar iväg proverna till sjukhuslabb. Och börjar du skicka proverna till sjukhuslabb då tar det ju väldigt lång tid innan patienten får svaret. Så vad är pitchen till inköpschefen då? Att, vad kan ni lösa för problem för honom eller henne? Så det problemet som vi löser det är ju att vi hjälper till att ta bort all den hanteringen som mycket analys kräver idag. Så att istället för att behöva göra flera steg av analys så kan du bara köpa ett instrument där analysen är integrerad. Och en kostnadsjämförelse då med traditionella eller konventionella kan vi kalla de här metoder. Är det dyrare eller billigare skulle du säga om man bortser från tidsaspekten att det går snabbare? Det beror ju på hur man jämför där skulle jag säga. Vi jobbar ju inte med att sälja färdiga system till slutkund utan vi jobbar ju med andra life science-företag. Som en kugge liksom. Så att vi är en kugge i hjulet som möjliggör utvecklingen av nya diagnostiska teknologier kan man väl säga. Möjliggör att man tar dem ut till patienter. Så du kan inte säga någonting om kostnads... Nej, jag har ju jättesvårt att säga. Men då stannar vi här vid kuggen och er roll som en viktig, antar jag, med en liten kugge. Vad finns för det stora kugghjulet? På vilket sätt utvecklas den och påverkas den som kanske då stöttar er affär skulle du säga? Så det som jag ser som är det viktigaste för oss det är ju att vi möjliggör utvecklingen av nya devices. Tittar man på cellterapisidan till exempel så är ju tillverkningskostnaden för varje cellterapibehandling enormt hög och det är ju för att man har en väldigt manuell process där man manuellt centrifugerar och tvättar och väljer ut prover. Vilket gör att du ibland behöver ha både 2 och 3 operatörer i varje steg av den här kedjan för att kunna säkerställa att produktkvaliteten är korrekt. Skulle man istället utveckla ett instrument där man integrerar allt det och använder vår teknologi så skulle man komma bort ifrån hela den här manuella hanteringen. Det hade räckt att du hade en operatör som såg till att provet hamnade i systemet. Och sen kunde du plocka ut det på sidan. Så det hade både gjort att det gick att producera fler behandlingar men det hade också gjort att behandlingen blev betydligt billigare att producera och säkrare för patienten. Men då måste ni ju in i det här kugghjulet på något sätt. Då måste vi in i det kugghjulet. Och då har jag så här, ni har sagt, eller din vd Torsten har sagt att det finns ett växande intresse för teknologin från life science-bolag. Kan du berätta lite grann, vilken typ av bolag är det som det låter som att ni har snack med?
hur vill de jobba med er? Och vill de det? Ja, hur går snacket? Ofta så är det ju bolag som vi träffar när vi är ute och reser på konferenser och presenterar vår teknologi. Och startpunkten är ju oftast att man vill undersöka i mindre studier hur väl passar Accusorts teknologi antingen in i vårt diagnostiska device eller då om det är cellterapiföretag vi pratar om så vill man titta på vad kan Accusort göra som vår standardlösning idag inte kan göra. Och finns det möjligheter att integrera den här teknologin på ett sätt så att den passar med provvolymer och arbetsflöden och liknande. Och då börjar man ju oftast med någon form av feasibility-studie brukar vi kalla det. Så man sätter upp som är kanske 3 till 6 månader lång där man undersöker grundbultarna i teknologin och hur väl den kan passa in med en potentiell långsiktig partners utveckling av instrument. Och efter det, går det väl, så fortsätter vi ofta ytterligare några steg med nya studier. Så det är en ganska lång process. Och tittar man på diagnostikmarknaden som är en väldigt reglerad marknad så är det ju en längre process. Och även för våra tillverkare så är det ju en lång process för att de jobbar ju mycket med testning och klinisk validering och liknande. Tittar man på cellterapimarknaden så är man ju inne i produktionssteget mer och där är ju utvecklingstiden kanske något kortare än vad man ser på diagnostiksidan. Och ni samarbetar bland annat med ett bolag som heter Verfen. Uttalar man ja, det stämmer. Ja. Och i somras så fick ni en bra nyhet gällande er patentansökan på någonting som ni gör tillsammans med Verfen. Där det går framåt i USA. Det kallas nationellt erkännande i USA. Vad innebär det för er? Det är ju såklart jätteviktigt för oss att kunna visa att vi tillsammans med partners kan säkerställa att vi skyddar vår teknologi. Och det är ju såklart också ett erkännande för att det är en väldigt intressant och unik teknologi. Så att det betyder väldigt mycket för oss. Och den typen av samarbeten är ju också otroligt viktiga för Accusort. Men vad betyder det liksom i processen? Det är inte klart så att säga utan man har ett nationellt godkännande eller har ni fler steg att ta inom den här patentvärlden? Nej, inte för patentansökan. Det är ju för patentansökan så det är vi ju glada att vi har ett nationellt erkännande i USA. Så vad är nästa steg på patentområdet? Vi tittar ju hela tiden på hur vi kan skydda vår teknologi på olika sätt och vi har ju ett antal pågående patentansökningar inne som inte är publicerade än. Så det är ju någonting som vi kontinuerligt monitorerar. Vi har 7 publicerade patentfamiljer. Är det good enough eller behöver ni utöka? Vi ser ju att det skyddar vår core-teknologi på ett bra sätt. Men vi är ju såklart alltid intresserade av att utöka det skyddet och säkerställa att vi även framåt har nya bitar som vi kan patentera. Så att vi har ett heltäckande skydd för vår teknologi. Men er vd, Torsten Freitoft heter han. Frältoft. Varför har han varit kvar så länge sedan 2014? Ja, alltså jag tänker att det är för att han är en väldigt, väldigt bra person att jobba med. Han har ett otroligt kontaktnät inom life science-branschen och han är väldigt, väldigt duktig på att jobba med nya teknologier och säkerställa att man utvecklar dem på ett bra sätt och säkerställa att man kan knyta samarbeten med bra partners. Så att han inte bitit sig fast utan han förtjänar Nej, jobbet. jag tycker verkligen att han förtjänar det. Men du är lite nygammal på jobbet om jag fattar hela rätt. Du har nyligen kommit tillbaks efter att du har varit ute och gjort något annat under ett tag. Men vad gjorde du? Nu är du commercial director. Ja. Vad gjorde du förut på bolaget? Innan så jobbade jag med applikationsutvecklingen och kundinteraktionerna på Accusort. Så vad är din vision eller ditt mål nu? Vad sa du för att få det här nya jobbet? Det här ska jag fixa. Vad jag sa för att få det här nya jobbet? Nej, men inte vad du sa. Men vad är din... min vision är väl att hjälpa till och stärka Accusorts ansikte utåt och säkerställa att vi jobbar mer med möjliga kunder. Vi har ju också förstärkt den kommersiella sidan signifikant genom att rekrytera Kelly inte har i USA. Det var min nästa fråga. Kelly, hon är ju en helt fantastisk person. Hon är general manager, sales director i Nordamerika. Ja, det stämmer. Vad är hennes uppgift? Så Kellys uppgift är ju också att knyta an med kunder på den amerikanska marknaden och framförallt life science-företag. Och hon kommer ha huvudfokus på att titta in mer på cellterapier. Hon har ju en väldigt gedigen bakgrund inom cellterapifältet där hon har jobbat i många år med försäljning av både nya teknologier och etablerade produkter mot cellterapimarknaden. Så jag ser att hon är precis det som Accusort behöver nu för att kunna bredda våra kommersiella ansträngningar. Ja, det låter fantastiskt.
Agnes, du inledde presentationen och sa att du hade ett spännande jobb. Att du verkar älska ditt jobb och jag förstår vad du menar nu efter din presentation. Så tack så hemskt mycket. Det är en fantastisk möjlighet att vara här tillbaka igen och jag är så glad att vara en del av Aktiesort. Det märks. Stort tack. Vi ger Agnes en applåd. Tack så hemskt mycket. Tack, vad kul. Vi säger tack till Agnes Michanek som är Commercial Director för Aktiesort och vi tar en kort paus innan nästa bolag. Välkommen tillbaka, Aktiedagen i Lund och jag säger varmt välkommen till Henrik som är vd för ett investmentbolag som heter Northern Capsec Ventures. Hej och välkommen Henrik Järner, du är vd. Tack så mycket. Skärmen är din. Ja, då kör vi. Ja, Henrik Järner heter jag då. Jag är vd för Northern Capsec Ventures. Vi är ett investmentbolag placerat i Göteborg. Ska jag byta sida. Jag tänkte gå igenom lite vad är det egentligen vi gör. Berätta lite om hur vi investerar i techbolag med skalbara affärsmodeller. Jag ska berätta lite om den portföljen bestående av 14 techbolag vi har idag. Och jag ska berätta lite om den nyemission av preferensaktier som vi nu planerar. Så, Capsec i korthet. Vi investerar i ett techbolag. Vi letar efter sådana med skalbara affärsmodeller. Det innebär att vi främst letar mjukvarubolag. Jag ska berätta lite mer om vad vi tittar på. När vi investerar första gången i bolagen så är bolagen alltid onoterade. Det vi tittar på som drivkraft för de bolagen vi investerar i är digitaliseringen av samhället. Som jag tror vi alla märker att det är full rulle på det idag. Förutom att leta efter mjukvarubolag som drivs av digitalisering så tittar vi alltid också på hållbarhetsprofilen. Känner vi att de här bolagen på något sätt verkar för globala hållbarhetsmål. Vi är en engagerad långsiktig ägare. Vi har ingen bestämd tidshorisont när våra bolag måste vara avyttrade utan i teorin så kan vi vara långsiktiga ägare och faktiskt ta utdelning när bolagen är lönsamma. Är det så att något av de bolagen vi har i portföljen skulle noteras finns det inget krav att vi säljer av utan vi kan ligga kvar som ägare. Och vår stamaktie är noterad på NGM Nordic SME sedan sommaren 2020. Vi som jobbar med det här då är jag då. Jag är vd sedan 2020 och jag har jobbat med investeringar i ett tillväxtbolag de senaste nästan 20 åren. Ganska lång tid på Sjätte AP-fonden där vi bland annat investerade i Apotea som var ett fantastiskt bolag i den portföljen jag jobbar med. Vi investerade även i Boka Direkt som ju blev en fantastiskt kul och bra investering. Dessförinnan så har jag en bakgrund inom ekonomi och finans och jobbat med det sedan mitten på 90-talet. I teamet så har vi också Johan Askevi. Johan är managementkonsult inom IT-rådgivning och IT-sourcing så att han har bra insyn på trender och ingångar och kontakter på väldigt många techbolag. Vi har också med oss Peter Wendel som hjälper mig och bolaget som senior advisor. Han har 25 års erfarenhet av investeringar i tillväxtbolag i främst Göteborgstrakten. Så vår strategi då. Vi letar bolag i södra och mellersta Sverige. Vårt nätverk är främst i trakterna kring Göteborg och Malmö. Inget krav att bolagen måste vara befintliga där, men det är oftast där bolagen ligger. Vi jobbar också med ett nätverk av samarbetspartners och andra aktörer som verkar inom den sektorn vi tittar på. Och
Vi har etablerade samarbeten med ganska många aktörer och det är ett sätt för oss att hitta bolag som är kvalitetssäkra i och med att vi känner våra partners och vi vet ungefär vad de har jobbat med bolagen tidigare. Då. Så vi försöker hitta spännande bolag till rätt värderingar och genom att vi bygger upp en portfölj så har vi en diversifiering i portföljen som gör att risken minskar. Den strategi vi har där vi jobbar med samarbetspartners som i sin tur då utvecklar bolag eller investerar i bolag som vi tittar efter gör att vi får en sorts kvalitetssäkring och det hjälper oss otroligt mycket i vår utvärderingsprocess. Vi letar efter techbolag i det vi kallar scale-up-fas. Med det menar vi att det ska inte vara startup-fas där man jobbar för att hitta en teknikplattform och kanske skapa en affärsmodell och sen gå ut på marknaden. Vi vill se att affärsmodellen fungerar när vi investerar och det ska vara att tekniken är färdig för lansering. Sen kan den alltid vidareutvecklas. Men det ska finnas en färdig teknik, det ska finnas en affärsmodell och vi vill se att det fungerar. Det kan vara i form av begynnande intäkter, det kan vara i form av avtal med kunder eller samarbetspartners. Som jag nämnde så är vi långsiktiga och väldigt aktiva minoritetsägare. Och med minoritetsägare så innebär det ju att vi investerar i team som grundar bolag och vi vill att teamet är de som driver verksamheten. Så det är egentligen ett team vi investerar i. Och det kanske också är de viktigaste faktorerna när vi utvärderar bolag. Det är att vi tror på att det här teamet kan ta bolaget till en fin framgångssaga. Så även om vi kanske inte alla bolag äger så mycket i procent så är vi väldigt engagerade i alla bolag. Vi arbetar nära bolagen. Vi sitter oftast i engagerade styrelsearbete på något sätt som ordförande, ledamöter eller bara fungerar. Och vi har också nära dialog med ledningen i alla bolag vi investerar i. Och förutom att vi letar techbolag så letar vi efter bolag. Vi vill att bolagen ska verka för något av FN:s globala hållbarhetsmål. Så vi har valt ut ett antal som vi tycker är extra viktiga. Det kan vara exempelvis inom energieffektivisering. Det kan vara produktivitet i både konsumtion och produktion. Och det kan också vara att man verkar för att minska miljöpåverkan i städer. Så vad vi letar efter när vi tittar på techbolag så tittar vi efter bolag som har en affärsmodell som är främst baserad på en mjukvara. Det innebär med andra ord att vi letar inte efter bolag som främst bygger sin verksamhet på att producera en hårdvara. Vi tycker att det är en intressant nisch men det är inte för oss, det är mjukvara vi förstår oss på. Vi letar ganska ofta efter bolag som säljer till andra företag, alltså business to business. Oftast är det affärsmodeller med software as a service, att man har en prenumerationsintäkt på sin mjukvara. Oftast att den också är lanserad via molnet. Det kan vara baserat på teknik som är machine learning, artificiell intelligens eller att man är verksam inom Internet of Things, alltså sakernas internet. Men vi investerar också i bolag som så att säga riktar sig direkt till konsument och då har vi några gamingbolag i vår portfölj. Vi har idag 14 bolag i portföljen, varav 11 av dessa är onoterade. Jag kan inte gå in på alla i detalj, det tar kanske lite för mycket tid här då, känner jag. Vi har 4 noterade bolag. Det är Bricknode, AppSpotter, Hoodin och CSEC. Bricknode är noterat på First North. De har en molnbaserad mjukvaruplattform inriktad mot finansbolag bestående av ett operativsystem med olika applikationer man kopplar till det här operativsystemet. Vi har AppSpotter som är noterat på First North också. De har en plattform för att producera och utveckla professionella appar. Vi har Hoodin som är noterat på Spotlight. De har en plattform för digital mediebevakning åt företag och organisationer. Vi har CSEC som är noterat på NGM. Nordic SME. De har en plattform för digitala nycklar för att lösa leveransen genom portar och entrédörrar. Vi har Arkimed, det var de 4 noterade. Så har vi då ett antal onoterade bolag. Vi har Arkimeda Robotics som har en självinlärningsalgoritm som möjliggör automatisering av hämta data från digitala dokument. Vi har
PubQ som digitaliserar restaurangbranschen med hjälp av appar där gästerna då kan sköta bokningar, beställningar och betalningar via app. Vi har Itattake som är det här gamingbolaget jag nämnde. Det är en spelstudie som producerar och marknadsför casual-spel för läsplattor och smartphone. Och med casual-spel så menar jag enkla spel som man ofta spelar när man kanske väntar på buss eller åker spårvagn. Eller tunnelbana. Vi har Noda Intelligent Systems som har AI-baserade lösningar inriktat på energisystem. Främst fokus termiska system som fjärrvärme, värmepumpar exempelvis. Vi har Clash som är en plattform för samarbete, produktionsteam som samarbetar inom tv- och filmprojekt. Vi har Tolve som har en CRM-modul som effektiviserar prospektering i säljprocess. Vi har Tokomatic som jobbar med en AI-lösning för dialog mellan människa och maskin. Vi har 3 bolag som är lite mer tidigare fas än det vi normalt de övriga bolagen. Och ett av dem är Egosport som har en plattform för e-sportsanvändare. Vi har AI Medical som har en teknik med en mobilkamera som kan känna igen hudförändringar. Vi har Validicity som har en plattform för blockchain-teknik för säker spårbarhet inom främst vården. Lite utvalda händelser i några av bolagen som jag skulle vilja lyfta fram. Ett av dem är Noda då, Intelligent Systems, som är verksamma inom energieffektivisering. Och det här är en marknad som med tanke på hur dagens energikris har utvecklats så blir ju marknaden för Noda än större än vad det var förra året när vi investerade. Och deras lösning är i drift redan idag hos flera större europeiska energibolag och en hel del svenska. De erhöll nyligen ett prestigeprojekt i New York där man då ska nå en fossilfria fastigheter på Manhattan i samarbete med andra aktörer. Och de hade förra året skalbara intäkter på runt 7 miljoner och ganska nära break-even, gick väl ungefär 500 000 back. Arkimeda Robotics, de har idag avtal med 3 av de 5 största svenska bokföringsprogrammen och nu har de även ett avtal med en partner som har kunder utomlands, bland annat Baltikum. Och det här är en lösning som man integrerar i andra system. Så att ser man igenom hur många slutanvändare egentligen som använder systemet idag så är det upp mot 10 000 kundföretag. Och Arkimeda omsätter just nu runt 4 miljoner årstakt och nådde break-even i våras. Vi har PubQ. De har bland annat ett avtal med en av världens största restaurangaktörer. De arbetar nu med att implementera en lösning hos den här aktörens runt 1700 restauranger i Norden där man då har ett första mål att nå 800 av dessa. Och PubQ omsätter idag runt 4 miljoner i årstakt och är ganska nära break-even också. Så det här är exempel på 3 bolag som jag tycker utvecklas väldigt spännande och vi har hög tillförsikt för framtiden på. Vi har ett händelserikt år i år. Vi förvärvade Nordic Tech Funds portfölj bestående av innehav i 10 techbolag, varav vi redan hade investerat i 4 av dessa så att det var 6 nya innehav. Vi tittar just nu på ett 10-tal intressanta bolag där vi tycker att alla är i rätt fokus där vi kan investera i. Och av dessa så tror jag att det är realistiskt att vi investerar kanske i 3-5 av dessa inom ett halvår. Så våra mål framgent. På kort sikt så vi utvärderar runt 10 bolag. Vi kommer att fokusera på att investera i bolag som snabbt kan visa på hög värdetillväxt. Och eftersom vi har 14 bolag idag så jobbar vi aktivt med värdeskapande åtgärder i de bolagen vi har. Det tar merparten av vår tid idag. På sikt så tror jag att vi sagt att vi kommer ha en portfölj på upp mot 25 bolag. När vi väl har nått dit så har vi investerat i fler än 25 bolag därför att det kommer vara en naturlig omsättning av bolag där då bolagen köps upp av andra aktörer.
Vi har som målsättning att vi ska nå 20% på investerat kapital över en 5-årsperiod och en årlig avkastning på 20% i snitt, och det tror vi absolut vi kommer överträffa. Nu går det aldrig spikrakt, utan det tar ofta några år innan vi kan visa de här tydliga värdena. Vi har som mål att inom några år bli en etablerad och tongivande aktör inom riskkapital i vår utvalda nisch, så vi vill att de duktiga IT-entreprenörerna ska naturligt söka sig till oss, och vi vill också att de andra investerarna i den här fasen ska ha oss som preferred partner att investera tillsammans med. Så vårt övergripande mål är att vi skapar värde, tillväxt i de bolagen vi har, och det innebär då att vi kommer att omvärdera bolag i takt med att de växer och expanderar. Det tydligaste värdet kommer vi synliggöra när de bolagen vi har blir uppköpta av större aktörer. Det kommer oftast vara andra techbolag, oftast globala eller europeiska större bolag, eller att andra finansiella aktörer köper bolagen. Och sen kommer också bolag under resans gång noteras. Men jag tror att merparten av de här bolagen kommer att bli förvärvade av andra bolag. Så vi gör just nu då en emission av preferensaktier, och det är en företrädesemission så att befintliga ägare och företrädare. Den här aktien ger en årlig utdelningsrätt på 7% under 8 år, under åren 2023 till 2030. Och innehavare av den här preferensaktien har då rätt att årsvis från och med 2025 konvertera till stamaktier till rabatt. En ökande rabatt om man då börjar på 20% och 2030 har rätt att konvertera till 45% rabatt. Så vi kommer att kommer ta in upp till 26 miljoner i kapital. Det motsvarar drygt 15 miljoner preferensaktier, och kursen är satt till 1,70 kronor per preferensaktie. Och marknadsplatsen avser vi vara NGM Nordic SME, alltså samma som stamaktie. Kapitalet som vi tar in kommer merparten, runt 75%, användas till att investera mer i befintliga portföljbolag i takt med att de växer och ska expandera ytterligare, och vi vill ta ökad position i bolagen och ett ökat ägande. Vi kommer att använda runt 20% av kapitalet till att investera i nya bolag för att fortsätta bygga portfölj, och runt 5% av det kapital vi tar in kommer vi använda till driftskapital. Vi kommer att publicera prospektet den 28 september. Teckningsperiod är 29 september till 13 oktober, och aktierna ska vara klara för leverans i början på november. Och här är lite sammanfattningsvis på preferensaktie i tidsplansmässigt, så att det är först från 2025 som man kan konvertera till stamaktier om man vill. Man kan ju såklart välja att inte konvertera preferensaktien till stamaktier, och då har man ju kvar sin utdelningsrätt. Och det här löper då fram till 2030 där man har rätt att konvertera. Några punkter varför jag tycker det är relevant och intressant att investera i Capsec. Vi erbjuder investerare exponering mot onoterade snabbväxande techbolag som är väldigt svåra för de flesta investerare att få möjlighet att investera i, därför att de är helt enkelt inte tillgängliga att investera i. Vi är en erfaren, engagerad och väldigt långsiktig ägare som vi skapar väldigt tydligt mervärde för de portföljbolag vi investerar i. Vi har sett att den nischen vi är inne på, där vi letar efter bolag runt om i Sverige, företrädesvis inte i Stockholm. Det finns väldigt få andra investerare, och i de här geografierna så har vi ett omfattande nätverk av partners och möjliga co-investerare. Det gör att vi kommer åt väldigt mycket intressanta bolag. Vi har en intressant portfölj idag. Portföljen utvecklas positivt, och vi tycker att det finns en väldigt hög potential i den portföljen vi har. Vi har ett team, vi har gjort det här förut. Vi har bra track record på att hitta
vinnare som kan skapa fin avkastning för Capsec. Det var det jag tänkte dra. Tack så mycket. För ungefär en vecka sedan var det ganska många som fick hjärtat i halsen eller satte kaffet i vrångstrupen, eller vad man ska säga, när vi fick en oväntat höjd styrränta. Hur reagerade du? Är det här någonting som påverkar er direkt? Ja, det har ju legat i fatet ett tag med kraftiga räntehöjningar, och det har man ju sett, tycker jag, egentligen sen hela 2022, hur säkert tillväxtbolags värderingar har fått väldigt mycket stryk på börsen, om man ska vara ärlig. Och det här hjälpte ju inte heller, kan man säga, till värderingarna på techbolag. Och det är ju jobbigt liksom för värderingar idag, men de bolag vi investerar i, de kommer visa sina främsta värden om 5-7 år. Och deras marknad har egentligen inte påverkats. Tekniken är fortfarande intressanta. Operationellt så växer de jättefint. Så vi tror absolut att sådana värden kommer tillbaka. Men hur agerar ni då för att parera för sådana här händelser? Ändrar ni strategin eller gör några förskjutningar på något sätt? Och hur i så fall? Ja, det som egentligen påverkar är att många av de bolagen vi investerar i, vi märker att de har lite svårt att ta in kapital. Så att en hel del av dem har vi märkt redan nu att de drar ner lite på expansionsplaner. Kanske ska de nyrekryteras, kanske de väntar en månad till de ser lite mer hur de får in eget kapital. Så sätt påverkar det kortsiktigt, tycker jag, expansionsplaner. För att det verkar inte vara någonting för veklingar, de här investeringsstrategierna som ni har, att gå in i bolag som du säger har visserligen en affärsmodell som är prövad och som är up and running, så att säga, men det låter inte, du får rätta mig med fel, som att ni till exempel förväntar att de ska gå med vinst eller något break-even eller så. Hur kan du kommentera det? Absolut, men det är klart inte förvekliga, men jag tycker vi kommer in i en fas. Ja, det här med vinst, ni har inget krav att de ska gå med vinst, antar jag, eller när ni går in? Nej, absolut inte. Alltså det kapital vi skjuter in, det används ju för att expandera och anställa folk. Och tittar man på hur venture utvecklas de senaste 15-20 åren, så är venture avkastat någonstans 15-20% per år. Och venture-modellen är ju helt enkelt att investera i bolag där man använder kapitalet till att växa. Då går man naturligt sätt då back ett tag. Sen är vi väldigt medvetna om att de bolag vi går in i, de ska inte blöda för mycket, för att då krävs det för mycket kapital för att hålla det igång. Utan en balanserad tillväxttakt. Men helt okej att de inte är break-even. Jag förstår, det ingår i paketet så att säga. Men ni har 14 bolag idag. Du pratar om att ni siktar på 20-25 bolag i portföljen. Är det också på 5 års sikt som det lät, eller när har ni 20-25 bolag är målet? Ja, men det tror jag vi har inom 3 år. 3 år. Ja. Kommer ni att liksom försöka hedga lite grann, gå lite play it safe lite mer, eller kommer ni köpa mer av samma typ av bolag, eller kommer ni att försöka plocka in en annan typ av bolag, eller antingen typ av bolag eller mognadsgraden så att säga? Ja, det vi ser är nu att i och med att värderingarna går ner, så vi kommer att kunna investera i lite större bolag relativt vi gjort innan, därför att värderingen kommer ha gått ner. Så att det är lite köparens marknad om man har kapital att investera i ett tillväxtbolag. Men utifrån vad de geografi och sektor så kommer det vara samma. Så vad har ni för ram för er investering då? Hur lätt är det för er att finansiera upp köp? Vi har en bra fråga här också som du kan lägga in där. Hur ser kapitaliseringsbehovet ut framåt? Är det en tittare som undrar? Ja visst, men vi tar ju löpande in kapital. Det har vi varit öppna med hela tiden, i och med att vi ska ju bygga upp både antal bolag och sedan investera mer i befintliga bolag. Och vi har ju en planerad nyemission nu då, exempelvis, där vi har den här emissionen av preferensaktier, så det är en del av det kapitalbehovet som vi har. Men ni gjorde en emission i våras också, som tittare också påpekar här. Hur kommer det sig att de pengarna räckte så kort så att säga? Har ni bränt mer än ni trodde, eller ser ni mer lovande affärer än ni trodde? Nej, vi har faktiskt investerat precis enligt plan. Och det är ju hela vår grej att bygga upp portföljen, ta in kapital löpande och bygga upp investeringsportföljen. Så att det var helt enligt plan den investeringstakt vi har hållit. Och vi har
ökat investeringstakten. 2020 tror jag vi investerade runt 6 miljoner. 2021 investerade vi 12 miljoner och hittills i år har vi investerat runt 18 miljoner. Mm. Så, och varför väljer ni att göra att emittera preffar så att säga? Just. Ja, vi tycker att det är ett bra sätt för investerarna ett investerarvänligt verktyg. Och i och med att vi har kombinerat preferensaktier med att man har möjlighet att konvertera till stamaktier löpande under resans gång, så blir det som en egentligen förskjutning av emission av stamaktier kan man säga. Mm. Ytterligare en tittarfråga. Vad är er burn rate idag? Kan du alludera lite kring den frågan? Absolut. Och med burn rate menar jag egentligen om vi har ju det investeringstakten vi har i bolag. Och den styr vi utifrån bolagens behov och vilka nya bolag vi hittar. Men tittar man på övrig burn rate det vi har liksom för att driva verksamheten så har vi väl en burn rate på runt 4-5 miljoner per år. Du gick igenom era bolag där. Det låter ju som rätt avancerade områden sådär. Och väldigt mycket olika grejer, även om det var en hel del AI och sådär. Hur ser ni till att ni har tillräcklig kompetens här så att inte ni går på pumpen och gör bort er och inte har koll på de bolag som ni investerar i? Ja, men absolut, men det här är ju en del av utvärderingen vi gör. Du är så här renässansmänniska, eller hur ser du till att folk har koll? Nej, vi har duktigt folk omkring oss. Vi har ett antal tech advisors som alltid hjälper oss att utvärdera bolag. Vi gör alltid en ganska seriös marknadsanalys. Vad tror vi den här marknaden är på väg och kan den verkligen bli global? Och sen absolut så tittar vi på de här indikatorerna som jag nämnde, att vi vill se bevis på att modellen funkar. Mm. Då går vi in. Men så att där har vi minskat risken. Handen på hjärtat, har ni gjort några missbedömningar, några misstag där du inte är nöjd? Absolut, det har vi. Vad har det gällt då? Det tillhör det förstår jag, men det tillhör inte alltid att man berättar om det. Och vad har du lärt dig av det då? Ja, det man lär sig av det är att man ska vara extra noga på vissa faktorer. Och det egentligen handlar nästan alltid om teamet. Det är inte teknologin, det är inte potentialen, utan det är teamet som driver bolaget. De är för snabba på att de ska göra exit eller vadå? Nej, men det är inte vad är det du missar i teamet? Nej, det är inget problem att de har bråttom att göra exit, det är helt okej. Men vi tror inte att det är rätt team som kan skala den här verksamheten. Okay. Mm. Och det handlar oftast egentligen om säljkompetens och kunna ta det vidare till nästa steg. Man kan ha fantastiska affärsmodeller och tekniker, men det är inte det som avgör vilka som vinner. Du pratar ju om att ni kollar på FNs hållbarhetsmål och min spaning är att för några år sedan pratade man jättemycket om disruptive business och det var Tesla hit och det var Spotify dit och så man skulle stöpa om marknaden helt och hållet, vända upp och ner på allting. Nu pratar man mycket mer om impactbolag, alltså sådana bolag som på riktigt kan förbättra världen. Jag såg inte riktigt, du sa att ni kollar på de här hållbarhetskraven, men jag såg Noda då jobbar ju med de här energifrågorna, men i övrigt, kan du plocka ut några exempel där ni har hållbarhetsförväntningar på bolagen? Jag tycker exempelvis, det som jag kanske går in på lite mer också, PubQ är ett exempel där man faktiskt effektiviserar en verksamhet som gör att, för ett av FNs hållbarhetsmål som är ganska liksom viktiga och tongivande är att öka... Alltså. Ja, men det handlar om att effektivisera befintliga affärsmodeller. Det är ju ett av FNs globala mål och jag tycker mycket av de techbolagen vi investerar i är ju klockrent att effektivisera och befintliga processer. Och det är ju precis vad PubQ gör och även många andra av våra bolag. Okej, tack. Jag tror vi hinner med en sista fråga från en läsare eller tittare om du lovar att svara väldigt, väldigt fort. Det är för det en väldigt bra fråga också. Har ni blivit mer kräsna med värderingarna nu när kapital har blivit dyrare, så att säga, anskaffningskostnaden för kapital har gått upp, eller så att säga att det är, har ni blivit mer kräsna? Absolut. Vi har blivit mycket mer kräsna. Det är en annan förväntan hos oss på de bolag vi investerar i att värderingarna måste vara lägre. För att även att det är onoterat så noterade värderingar påverkar onoterade bolag. Vad betyder det? Bolagen får vara lite tråkigare bara de är lite mer solida eller vad är? Nej, de ska vara lika roliga men vi ska komma in på en lägre värderingsnivå. Okej. Det fick bli sista ordet. Stort tack och lycka till med dina investeringar. Tackar. Tack. Det var sista ordet från Henrik Järner på
Northern Capsec Ventures. Och alldeles strax så fortsätter vi med att prata om hörselhjälper. Ladies and gentlemen, it's time to say a warm welcome to CEO Sten Thygesen, CEO of the company Audientes, working with devices for hearing aids. So warm welcome, Sten. Thank you very much. And thank you for tuning in here to my presentation regarding Audientes and what we're doing to address hearing loss around the world. I put together a flow of I think, relevant items that I think will give you a really good understanding of where Audientes is as a company, what we're focusing on, and what we're looking to achieve going forward. We're a company that has a very clear mission, and that is to address hearing loss around the world, making sure that everyone has access to an affordable quality solution. We were founded back in 2014. As Nokia wound down its operations in Denmark in the R&D space, our company was founded with this clear mission by a person, Hossein Yilve, who had been coming originally from Iran, and he knew exactly how hearing loss was not really well treated in his part of the world. And that has been the driving force behind what we have been striving to achieve. Our initial focus has been on Asia and the unique set of demographics and challenges in that particular region. Now, we started ramping up production late last year, and we entered the Indian market this year in Q1. We had our full first quarter of sales in Q2, and now, of course, we are well into the market now and developing that much further. Now, why Asia? Well, there is this unique distribution of people with hearing loss that is very much, you can say, negatively tipping in the favor of Asia. Around 60% of the world's population with disabling hearing loss is in Asia, whereas you can say the remaining 40% are in other parts of the world with, you really like the Western countries, maybe around 20% is where the main bulk of the market is today for the more expensive hearing aids. Now, overcoming hearing loss, of course, you can say when you look at it from a numbers point of view, it's a staggering number. Around 500 million people today is expected to have disabling hearing loss. And that number is set to grow towards 700 million towards 2050, according to the WHO. The challenge is that only around 17 million devices are sold every year. And since most people need 2 hearing aids, you can really see it's only maybe around 8-9 million people each year that get the benefit of a hearing aid. And that, you can say, will never plug the gap between those who have something and those who need it. And why is that the case? Well, it's very much due to price. Expensive hearing aids, of course, are really beholden for people in countries where the buying, you can say, opportunity is much greater. On the other hand, availability of hearing aids is also a challenge because it needs experts all the way in the process to help a person find a hearing aid, have it fitted, and then fine-tuned as the person continues to use it. So what do people do instead? Well, they resort to inexpensive amplifiers that unfortunately destroys the hearing that is actually good today because they amplify equally across the entire frequency spectrum. And as FDA in the US says, this is really a bad solution and it's not aimed for people who has hearing loss. So what we have done instead, we have looked at the entire set of problems and created a self-contained solution that essentially we call it a self-fitting hearing aid.
So we believe that this solution will enable a paradigm shift in hearing health in terms of how many people can get access to an affordable and accessible solution. And as doing that, we have a very direct impact on at least 3 of the UN's Sustainable Development Goals. It's no poverty, good health and well-being, and reduced inequalities. And why is that the case? Well, it's because when a person with hearing loss get a good solution, that person can continue to earn a living, have a job, have a good life, be in contact with people, and not being excluded from society. And those points is what we are working with in every market we go in, because we can see there's a direct correlation between hearing health and good life quality. So the ordinary process for acquiring a hearing aid is actually full of many steps. So as I mentioned before, you have to find an expert, you have to book the time, you have to travel quite far to meet a person that can help you, have a hearing aid fitted, and then come back for ongoing fitting. So what we have done, we have digitized that entire process and built it into our solution. I should say it's the initial solution for more audiences, of course. The platform we have developed for software and hardware is essentially something we can pull in many directions. But today we're in the market with Ven. It's a good Scandinavian name for someone you can trust that is always with you, but it's an affordable and accessible self-fitting hearing aid with all the qualities that a much more expensive hearing aid of the traditional type has. So it supports both ears, which is what's called binaural treatment for hearing loss. It has self-fitted. It's using the industry standard ways of testing hearing loss with what's called pure tones. And it's using the industry standard fitting algorithm called NL2 from the National Acoustic Laboratories that we have licensed and built in to the product. So it's a really good quality solution. And it doubles as a really good headset when you're using it to stream music, listen to TV, and so on, using Bluetooth, of course. And it comes with rechargeable battery and therefore a very low maintenance cost in actually using it on a day-to-day basis. So this solution is now available in the Indian market. We have been marketing that since really at the end of Q1. Now we're introducing a new product. It's called Companion, and Companion is a slightly different solution. It builds on the same hardware and software platform, but it's tailored for consumer electronic markets in, for example, Europe and the US, where there is certain, you can say, limitations on what constitutes a hearing aid, but where you can say a lot of people still need access to a solution that can help them hear better in different situations. So what we have made is a situational hearing solution. It fits in this category called advanced hearables, but it essentially has many of the same hallmarks as Ven, but it is not categorized as a hearing aid. This allows us to enter new markets and you can say build new channels and of course accelerate the growth of our company. Now the target group is what you can call boomers and Gen Xers, so it's essentially people like myself who are at a point in our life where we may need a hearing aid at some point, but maybe not yet, but still need better, you can say, hearing in certain situations. This is going to be a really good solution for that. So what we're focusing on essentially is creating a complete portfolio that allows us to play in 2 of the key markets today, advanced hearables and medical grade hearing aids. So part of our roadmap is introducing Ven, the hearing aid, in new markets with, for example, FDA approval and the European MDR approval. So you will see from us a roadmap that has these elements being launched in the coming years. But as I said, right now we're focusing on addressing this other opportunity that is in the advanced hearable space. This is the new growth market that is projected to, of course, be worth many billions already in this year. But essentially, it's this intersection between medical devices and consumer appliances. And this is a really interesting place to be. And of course, we are in that later this year, launching Companion in Q4. Now today in India, I think we can use that as a really good example of how we go to market. So we have found in all our work in India the last 5 years that when people have hearing loss and need a hearing aid, they go and talk to experts. They go and talk to their doctor, who typically advise them to go to an ENT specialist, ear, nose and throat specialist, and then they will get advice on probably to consult a hearing aid clinic. Now, when you introduce a product like ours, even though it's self-fitting, it's a really good place to be present where expert can vouch for your quality. So we have developed a quite large now network in India of hearing aid clinics across the country that is stocking our product and is introducing that
in their portfolio alongside much more expensive products because they can see we fit in an area where they don't have an offering today. It's very easy, you can say, to sell a self-fitting device, but they like to offer also this extra level of support that means that our initial customers can get a really good experience. So retail partnerships is what we've been really focusing on. We are now expanding that to pharmacies, opticians, and also even electronic stores. We will see us plugging into that in the coming months, of course. Now, online is, of course, something that also in India is growing rapidly. Now, we have a presence today on e-tailer sites like Amazon.in with a brand store, Flipkart, and we are soon launching on 1mg, which is a specialist health and well-being e-tailer site. Now, we think online is still at an early stage in its take-up in India, but we can see that our solution is really, you can say, easily accessible, and therefore it's a great fit for online. So all the experience we are now gaining from India, we're going to use that when we launch in other markets. We already have, you can say, the global e-commerce platform built. Now, the customer experience we are aiming at for online is going to be, it's really simple. It's actually built so it has got a really good optimization for mobile phones. More than 90% of our users are coming from mobile phones in India. So this is the place that you can say commerce also take place at. But we've really been focusing on creating a nice experience. But now what we're doing, we are bridging that with the offline availability of the product. So a person can essentially buy the product online and pick it up in a hearing aid clinic somewhere in the vicinity and get that level of support the person may want. So this is kind of, you can say, bridging offline and online retail is something that we are really focusing on because it adds value to all our partners in the value chain and it helps us really learn a lot about customer needs and how they kind of find us and what to do afterwards. Our growth strategy, of course, starts with India, but also you can say we're expanding in other parts of Asia now, step by step, but really in many adjacent countries with same kind of demographics and challenges. The next step we are going to go to is basically it's the US, where there is already now opportunities for us to launch the companion product. A bit more longer term, we're going to launch an FDA-approved over-the-counter hearing aid later on in 2023. Now in Europe and in Latin America, we are also going to enter with companion in the short term, and then slightly longer term, we think in 2024, we will be also introducing an MDR-approved hearing aid, which of course is the European Medical Device Approval Scheme. So we've got a really good roadmap. We take them step by step, but we also definitely oriented towards where people are actually asking us to come because they learn about our offering online and so on. Now, the Indian market opportunity, of course, should not go, you can say, without any numbers. So India, huge country, around 100 million people with hearing loss and only around 8.5 million